Ja, hej och välkomna till Pensers Healthcare-dag här. Vi har en diger agenda idag, många bolag som ska presentera, intressanta att lyssna på. Men först så ska vi inleda med en liten intervju här med Bengt Gylander som är ordförande i Link. Välkommen Bengt. Tack, trevligt att få vara här. Jag ska inte presentera utan svara på frågor har jag blivit lovad. Ja, absolut. Men jag har lite tuffa frågor här. Vi ska ju prata lite om hur man ska tänka när man investerar i life science generellt. Du har ju väldigt lång erfarenhet av det här och det är säkert många som är väldigt intresserade av att lyssna på dina tips och råd och visdom. Hoppas det. Då ska man tänka på att när jag svarar så tänker jag på Link då. Vi är ju väldigt långsiktiga och många som lyssnar tänker ju till nästa trigger bara. Ja, just det. Och vi har ju haft investeringar i 10-20 år och mer där till. Och tänker liksom hela vägen, ska det här bli ett riktigt produkt eller ett riktigt bolag? Just det. Så de som lyssnar på det här, de ska tänka på att du är väldigt, väldigt långsiktig i dina investeringar. Ja, tråkigt ibland. Ja, tråkigt typ. Men kan vi inte börja med att berätta lite om hur din investeringsstrategi ser ut? Vad är det för profil du kollar på? Vad vill ni se i ett bolag som ni investerar i? Det har utmejslats så inom life science så gör vi läkemedel i alla faser. Oftast de-riskat, det vill säga det är inte den tuffaste nya molekylen med nytaget utan det finns en del kända komponenter i det som gör det mindre riskfyllt men ändå lika stora möjligheter att nå framgång. Så inom läkemedel alla faser och inom medicinteknik egentligen ska det vara senare, då ska det vara i kommersialiseringsfas. Så ser det ut. Och vi kan säga, sen finns det en massa saker som vi gör inte service till exempel. Och vi gör inte så mycket diagnostik. Men så där är våra fokusområden. Men är det en riktigt bra affär så gör vi andra saker också. Just det. Så primärt biotech och medicinteknik? Ja. Just det. Ja, intressant. Och vad är det första du kollar på när du ska utvärdera ett bolag? Vad är liksom det första du checkar av? Det är ju produkten och liksom användningsområdet, att det är någonting vettigt som passar in i vårt fokusområde och att det verkar vettigt överhuvudtaget. Sen, om man inte känner bolaget alls så tittar man på hemsidan och tittar på vad det är för produkt och så kollar man på ägare och styrelse ofta. Just det. Och vad är det du kollar där på liksom i ägarlistan och styrelse och ledning? Och vad är liksom viktigt att se i ledningen till exempel? Är det att de har framgångsrikt gjort det här tidigare eller att de äger mycket aktier? Eller vad skulle du säga här? Ja, börja med ägare, så det är bra att det finns ägare som på något vis man känner igen och som har en funktion av att ha validerat projektet eller management. Så någon som har gjort det av något slag och att det inte bara är, ska vi säga, Avanza som är ägare då. Och när det gäller ledning så finns det inga speciella krav utan det måste man träffa folk för att se på. Just det. Hur mycket pratar du med andra ägare liksom inom och fonder och så vidare som är involverade just i den här branschen? Det gör vi ofta, men det är när det börjar bli lite skarpare att man börjar fundera på att investera i projektet. Då pratar man med de som redan har gjort det eller de som också är på väg in samtidigt. Då. Så att då först pratar man. Det är inte så att vi scannar via andra. Nej, just det. För ni har ett eget team där ni sitter och går igenom de här. Vi har ett eget nätverk framförallt och där vi har kanske ett 20-30-tal personer som vi jobbar med. Både när det gäller inflöde av idéer och när det gäller due diligence att titta på projekt och även sen om vi har investerat i projekt som hjälper oss att sitta i styrelsen i projekten. Just det. Så det är inte interna, vi har ingen intern stab som gör det utan det är huvudsakligen ett nätverk av människor som vi har jobbat med i många år och litar på. Just det, precis. Och du nämnde att ni ofta liksom arbetar med välbeprövade substanser, det ska vara en relativt låg risk. Finns det några liksom terapiområden som ni aktivt undviker på grund av det här? Som ni ser att det här är för hög risk? Nej, jag skulle inte säga terapiområden, men däremot så undviker vi konsumentläkemedel, det man kallar för OTC. För det är mer en marknadsföringsfråga än ska jag säga, om de gör nytta eller inte. Paracetamol finns som Alvedon i Sverige. Det finns ingen global marknad för
för Alvedon. Så OTC-produkter undviker vi även i stor utsträckning RX, det vill säga det som förskrivs av alla allmänpraktiker. För för ett litet bolag är kommersialiseringen så svår. Dels behövs det väldigt stora fas 3-prövningar och dels måste man ha en säljstyrka på kanske 600 man om man ska gå ut i USA. Medan kvar blir då specialistläkemedel. Just det. Och det är vårt fokus då. Så det är inte terapiområde vi undviker, utan vi undviker där om slutmarknaden är förskrivningsläkemedel eller konsumentläkemedel, så tappar vi intresset snabbt. Just det. Så mycket fokus liksom på läkemedel mot ovanliga sjukdomar där det finns ett stort behov? Ja, det som behandlas av specialister, för då blir produktegenskaperna avgörande och det går snabbt att lansera dem. Man kan träffa alla nefrologer som behandlar IgA-nefrit i USA, kan man träffa på en kongress. Mm. Men ska man behandla reumatism, då måste man träffa kanske 50 000 läkare. Just det, och då skulle man behöva en jättestor säljstyrka. Precis. Och det skulle kräva massa kapital då på vägen dit. Ja. Och då liksom marknadsföringsapparaten blir en större fråga än produktens egenskaper. Har man en bra produkt som gör medicinsk nytta och har specialister som kunder, då är marknadsföringsfrågan inte så svår. Just det. Och om vi tänker att du har börjat kolla på en investering och fundera på att göra det här. Vad är den främsta anledningen till att ni säger nej, så att säga? Var är det som det bommar på? Värdering. Ja. Ofta så tittar vi på någonting privat onoterat och sen så verkar det intressant, men så har man höga värderingsförväntningar. Och det har varit speciellt en period fram till för ett år sedan när värderingsförväntningarna hängde på att man hade varit till eller någon annan liknande firma och sagt vi kan göra en pre-IPO på den här värderingen och sen kan vi göra en IPO på den här värderingen. Och vi tyckte att värderingen kanske var hälften eller en tredjedel. Just det. Men då blir det blir ofta så att då kommer man tillbaka till oss efter ett halvår och så det gick inte. Och då blir det till den värderingen? Ja, ibland. Ja. För många bolag som det som har hänt nu, det är att en del bolag har kommit ut och blivit värderade i en retailmarknad då. Och blir för högt värderade och sen har väldigt svårt att ta in nya pengar och inte har några institutionella ägare med sig. Just det. Och det är väldigt viktigt att man har institutionella ägare i ägarlistan. Ja, det är ju så att de flesta bolag i den här branschen som tar in pengar ska ju ta in pengar 3 gånger till. Ja. Och det går kanske det som pissa i brallan då, att man tar in pengar på en hög värdering på en retailmarknad först och sen tänker man inte på att man ska ta in pengar en gång till sen och följer de med då. Just det. Men har man då institutionella eller ska vi säga specialistinvesterare med sig så vi har ju vet att om vi går in i ett bolag så kommer vi vara med nästa gång om det inte skiter sig av någon anledning. Just det. Så om ni har gått in i ett bolag, då kan man liksom nästan förvänta sig att det här är långsiktigt och att det båda gott för liksom finansieringsrunder framöver. Det är kanske så man ska se på institutioner generellt i ett... Ja. Och det är kanske därför det är så viktigt i de här bolagen, eftersom det förmodligen är ganska många kapitalanskaffningar framöver. Ja, och för oss är det viktigt att det finns... Vi gillar ju att det är någon annan liknande oss som är med, så att man inte är ensam som sådan, för då blir man gisslan på sätt och vis. Just det. Det är sant. Om vi tänker att man är helt ny i den här sektorn då. Man vet inte så mycket, men man vill ändå testa på att investera i ett sånt här bolag. När tycker du att det är en rimlig tidpunkt att gå in, så att säga? Är det liksom efter fas 2-data när man har visat effekt första gången? Eller när kan man liksom som novis våga sig in i ett sånt här bolag? Jag har ju tyckt länge egentligen att man säger att det är lagomt att överhuvudtaget gå publikt för ett bolag är egentligen när man gör fas 3-prövningar. Mm. Innan dess så är det då är det liksom osäkerheten om det fungerar eller inte är så stor, så det är väldigt svårt för en icke-specialist att ha en åsikt. Vad vi egentligen bettar på i tidigare faser är att vi liksom, statistiken säger att det är 20% chans att komma vidare efter fas 1.
så kan vi säga, eftersom vi tycker att vi bedömer att risken är mindre. Det är det som vi tror oss kunna göra. Men det är svårare om man inte har erfarenhet av det. Precis, så man kan likna det nästan vid ett bett, liksom, att man spelar på sannolikheter. Ja, när du skriver analyser på ett bolag som är i preklinik eller efter fas 1, så skriver ju analytiker ofta, så när det är standard att efter fas 1 så är det så här många enligt statistiken som klarar sig vidare. Men det är ju en oerhörd spread där på vad det är. Och det är egentligen det man gör som investerare är att betta på hur stor risken är. Ja. Inte hur stor marknaden är. Det är ganska ointressant. Men det brukar vara många sidor om hur stor marknaden är och åldrande befolkning och sånt där. Precis. Men det är ju hur stor sannolikhet är att det här kommer igenom som ett läkemedel. Ja, precis. Och det är ju ofta ganska långt bort också, för det är så stora ledtider egentligen i den här branschen. Ja, och typexempel som jag ändå vill säga, det är att många bolag tänker liksom att vi ska bara göra nästa prövning och sen ska vi bli uppvaktade av Big Pharma. Och vi önskar ju att man tänker hela vägen. Alltså hur ser labeln, hur ser fasttexten ut, vilken indikation får man, vilket pris får man, alltså vilken population kan man, hur stor är då den möjliga kundkategorin då? Och då backar man tillbaka egentligen till hur ser fas 3-prövningen ut? Är den mot placebo eller mot golden standard? Och vilka endpoints har man i fas 3-prövningen? Och det här vill vi ju se när vi pratar med bolag, att man har tänkt på de här frågorna och inte bara vi ska göra en fas 2 och sen ska vi bli sålda. Just det. Så då ryggar du tillbaks lite när du hör det? Ja, vi både ryggar tillbaks och så ställer vi frågan hur ser fas 3 och går tillbaks och tänker ut det. Ja. För precis, man låser sig väl själv lite som bolag också, man säger att man ska göra det, för då har man inte liksom riktigt samma förhandlingsposition heller, kan jag tänka mig. Nej. Att du kanske måste ingå ett avtal. Nej, många gånger när vi pratar med bolag så är det att de ska tänka längre både i produktutvecklingen och tänka längre i finansieringsfrågor också. Att det är inte bara den här finansieringen som gäller, utan det är nästa och nästa också. Precis. Om vi tänker då investeringar, ni håller bara till i Norden egentligen, va? Ni kollar ingenting på USA eller övriga Europa? Ja, man kan ju säga så att när vi tittar på produkter och deras möjlighet till intjäning så tittar vi nästan bara på USA. Tittar inte på Europa överhuvudtaget. Det är, om en produkt ska bli någonting så måste det bli någonting i USA. Och därför har det blivit så, och det är viss inverkan från oss också, att till exempel Caliditas vi går själva i USA men utlicensierar i Europa. Europa är en röra när det gäller läkemedel. Både registreringsprocessen där är homogen då, men sen prissättning och hur man får in produkten i marknaden varierar enormt. Så det är rörigt här. Så du vill helst se liksom att det är optimalt sett att man skulle kunna kommersialisera det själv i USA, för att då får man behålla en större del av kakan. Det är egentligen det. Exakt, du frågar var vi investerar. Gärna i nordiska bolag, för där tycker vi att vi har koll på många faktorer, både andra ägare och marknad och möjligheten att ta in pengar och management. Men vi tänker marknad i USA. Just det. Och Asien och sådär, det tänker ni? Det är grädde på moset. Det är grädde på moset, det är en bonus egentligen. Ja, ungefär som Europa. Ja. Asien är nog större än Europa. Ja. Men Europa är inte intressant. Ja, det blir väl lite mer intresse nu kring Asien, känns som. Det känns som att Kina har ändå kommit igång lite. Alltså det är många bolag det finns en del bolag som har som affärsidé just att liksom ta västerländska läkemedel och sen kommersialisera dem i Kina. Ja. För att det finns en så stor möjlighet, men svårt regulatoriskt och så vidare. Ja. Och prissättningen såklart. Ja, som Caliditas partner i Kina är ett sådant bolag som bara tar västerländsk medicin till Kina. Just det. Om vi snackar lite då, ni investerar ju mycket onoterat också. Hur skiljer sig liksom dynamiken där, skulle du säga? Går ni hellre in i onoterat eller noterat? Har ni några preferenser? Nya investeringar gillar vi onoterat. Ja. Vi vill vara med från det stadiet.
Så när vi tittar på nya investeringar så är det huvudsakligen onoterat. För då kommer ni in på en relativt låg nivå oftast. Ja, Just det. ofta är det tidigare fas och därför lägre värderat. Och att i och med att det är onoterat så finns det en rabatt för det också. Just det. Har du någon känsla för hur den privata marknaden, liksom, senaste året framförallt inom biotech och life science har vi sett en väldig nedgång i värderingarna på börsen. Har du någon känsla för hur det onoterade klimatet har stått sig? Har det gått ner mer eller mindre? Eller? Mindre, det är liksom inte penetrerat ner till den onoterade. Och så om de tänkte sig en värdering på 200 miljoner market cap för 2 år sedan, så kan jag säga att de noterade innehaven vi har, de har ju många gånger tappat 70% i värde. Oavsett att de har utvecklats väl i riskhänseende och produktutvecklingsmässigt, så har de tappat 70% i värde. Men det är få onoterade projekt som tycker att de har tappat 70% i värde. Ja, det förstår jag. Men det är ju också en annan dynamik där i onoterat, just hur man ser värdeförändringen. Kan du berätta lite om det? Ja, den stora dynamiken som har hänt är ju att, om man säger att det normala var för 3 år sedan, då såg man en värdeökning när man gick till och blev publik till börsen. Men för 1,5-2 år sedan, när det pikade, då gick man direkt till börsen så tidigt. Så då hoppar man över. Det var ett hopp upp till publikvärdering direkt, även liksom i väldigt tidiga skeden. Precis. Det känns som att det har lagt sig lite nu, va? Att man inte får den här liksom väldiga värdeökningen. Så jag vet, för något år sedan eller 2 år sedan, då var det liksom nästan garanterat att man fick med sig en värdeökning när man noterades. Ja. Men det kanske inte är riktigt lika självklart nu, och framförallt kanske inte samma storlek. Nej, generellt sett så är ju allting värderat lägre. Ja. Och kanske att det har blivit onyanserat nedgång på allting inom biotech, om vi kallar det så. Och man skiljer inte till bolag som har där teknikrisken är borta. Som till exempel, jag gillar ju Calliditas och Sedana. Där är teknikrisken helt borta. Man har egentligen klivit över en kommersialiseringsfas. Men det som händer där då, att de kommer in i bolagen kommer in i ett område där man blir ointressanta för många investerare som vill betta på teknikrisken. Och man är inte kassaflödespositiva, och därför kommer inte heller generalistinvesterare in i det. Så att man kommer in i ett lugnvatten. Lite glapp. Ja. Som jag ser som en väldig möjlighet för investerare. Det är ingen teknikrisk kvar, man håller på att kommersialisera. Och när man kommer upp till kassaflödespositivitet, då kommer man ju att värderas på ett helt andra tal. Så där tror jag det finns en jättemöjlighet. För då är det ju ofta väldigt höga marginaler i den här typen av bolag. Ja, det är jättehöga marginaler. Bra lönsamhet och så vidare. Ja. Om vi avslutar då. Om du skulle sitta och lyssna på alla de här life science-bolagen som ska presentera idag. Vad är det du skulle liksom lyssna efter? Vad är viktigt som de säger? Svår fråga. Jag lyssnar ju lyssnar på allt. Ja, det man lyssnar på är också, kan jag säga, engagemang och driv på den som presenterar. Ja. Fast man kan ju luras på det också. Det finns ju bra projekt som har en dålig presentatör. De är oftast undervärderade. Ja, just det. Men då måste man liksom luska ut det där. Men nej, annars lyssnar jag väldigt mycket på det här. Har man tänkt hela vägen? Eller har man bara tänkt till nästa kvartal? Nästa prövning? Just det. Ja, intressant. Bra, men då tackar vi dig så mycket för att du ville vara med. Tack för att jag fick komma. Ja, tack så mycket. Trevligt.
Good morning and welcome to this presentation of a very exciting company, OssDsign. The company will be presented by the CEO, Morten Henneveld. Please, Morten, do start. Thank you very much, and thanks for having me yet again. As always, when we do this presentation, we have the normal disclaimer. Just in case some of you don't know OssDsign, we are an upcoming company in the 53 billion orthopedic industry. Today, we participate in two different segments in what we call CMF, craniomaxillofacial, where we have a cranial implant, and in orthobiologics with our nanosynthetic bone graft. The company today sells in a little more than 10 markets globally. But I want to spend some time on why we are really here. What we are seeing at the moment is that the current bone replacement products just fail to heal a range of the skeletal defects. If we start with the example of cranial implants or cranial surgery, unfortunately, many people have traumatic brain injuries or head injuries every single year. Some will need to be hospitalized, and ultimately, some will need an implant. The biggest post-op complication that we're seeing is the infection rate, which the literature indicates is 10. We are hearing many examples that it could be even a lot higher than that. Ultimately, when you have an infection, the chance of having an explantation or removal of the implant again and revision surgery is very, very high. If we go to spine, then the reason for the surgery is a little bit different. Unfortunately, as we grow older, our spine degenerates quite naturally. Some will get what we call spinal instability, and we need to have a fusion. Fusion essentially means that you need to stabilize the spine. You're typically using some hardware. It could be screws or rods, cages, and things like that. But you need to have bone growth on the vertebrae to really stabilize the spine. And this is where you, in almost 100% of the cases when it comes to spine surgery, would use a bone graft. Today, the problem is that 1 in 5 patients do not get a good outcome and will need to undergo revision surgery. So when you're adding up the numbers here, you're talking about thousands of patients every single year that have to undergo revision surgery. It's extremely painful for the patients, but also very, very costly for society. And just to put it into context, a revision surgery in the US typically starts around $100,000 and upwards. So what is it we are bringing to market? Well, OssDsign and our DNA is really focused on the next generation bone replacement products. And today we have two main products that we're selling in the market. If we start on the left side, our OssDsign cranial patient-specific implant, this is our legacy product. This is where the company was founded and was the main focus for the first 10 years of our existence. This product has exceptional clinical outcome. What we've seen now, we've shown that from the very beginning of the first clinical study in 2018 to the post-market surveillance that we published at the end of last year, 1,500 implants and a 1.6% implant removal rate because of infection. In addition to that, we really have a growing body of literature that support this, and I'll come a little bit back to it later. Cranial PSI is sold in the US, in Europe, and in Japan today. And last year, we also, as the only cranial implant, got what we call an osteoconductive claim, which essentially means that the FDA acknowledges that the implant resorbs and turns into bone during the healing process. So that was the legacy. Then in November 2020, we did an acquisition of a company called Sirakoss that had a very, very interesting nanosynthetic bone graft. This is a product that we are now targeting standard procedure. So it's not patient-specific. It is fully standardized. It is fully scalable. And also, as I will come back to, it's an extremely high margin. So what makes this stand out? Well, essentially, the preclinical study that was done in a very discriminating animal model, rabbit model called the Boden model, showed that the product actually reached 90% fusion at 12 weeks and 100% fusion at 26 weeks. So why is that important? Well, essentially, there's only one product in the market today that
that has demonstrated those kind of fusion rate. It's a product called BMP2. It's actually not even a bone graft, it's a drug. And it's very expensive, and unfortunately lately there's been a number of very adverse incidents. If you compare it like for like with other synthetic bone graft on the market that were also tested in this model, they were typically sitting around 25 to 50%. So very, very strong, very convincing preclinical data that we are now using in our commercialization in the US market where it is cleared for sale. So that is the offer that OssDsign has today, really strong, differentiated products. I also want to spend a little bit of time on the markets we operate in. As I said, we participate in two segments. Both of these segments are the fastest growing segments within the orthopedic industry. If we start with cranial implant, 400 million market, 7% growth. Typically, the market is sitting around 70% gross margin, so a healthy gross margin. But of course, with the move we made into orthobiologics and bone graft, we now have a market and an addressable size that we are targeting, which is significantly bigger than before. And specifically, as I mentioned before, for bone graft, it is a fully scalable market. It is mass-produced, it is mass-sold, it's actually a consignment stock. And what also is very special about that business is that it typically sits at 90 or even north of 90 when it comes to gross margin. So it's a very high margin, highly scalable product. In case you don't know much about bone graft, then essentially bone graft is used from head to toe when it comes to orthopedic surgery. As you see here, we have decided consciously to target spinal surgeries. And there's a number of reasons for that. One, as you can see, it is by far the biggest opportunity. That's where most bone graft is being used. Prices are good. So from a pure commercial point of view, this is where we're targeting. As it happens as well, biologics and spine may be a latest addition to OssDsign as a company, but many people in the company, myself on the board, other people in the management team, most of our US sales force, actually have a lot longer history in spinal biologics than we do in cranial. So we know the market, we know the surgeons, we know the hospitals, we know the dynamics. So it was a very easy decision actually for us that this is where we will target. And going forward, of course, we continue to follow our strategy, the Ascend 25. We announced that last year. Essentially, the strategy is a very focused strategy on serving neuro and orthopedic spinal surgeons. We see ourselves participating over time, maybe more deep also in the spine, but in 3 segments. And then we've set 5 very, very clear priorities. We need to win in the US. We need to build the orthobiologics, the bone graft business. We now sit on 2 very interesting technology platforms, both calcium phosphate, differentiated technology. So of course we want to use that to innovate the portfolio. A significant acceleration and a change in the clinical agenda, moving from more preclinical, lab-based, science-based to actually doing real clinical work together with real surgeons and real patients in the markets we operate in. And last but not least, operational efficiency, mostly around cranial PSI. We know that time to market is important, and if we can reduce that time to market, we'll have a higher relevance for more cases. So very clear strategy. We are very disciplined when it comes to the execution of this, as you will also see in a second. I also want to just take a little bit of pause since we reported our Q3 report last week, where we reported a 96% growth and another quarter of record-breaking sales. One of the highlights was really the US. We reported 155% growth in Q2, and now again in Q3, we are coming out with 144% growth. So we're seeing an exceptional strong momentum in the US, completely
in line with our corporate strategy. The US represents 60-65% of the world market when it comes to orthopedics, so you need to win in the US. The last thing is really OssDsign Catalyst, which I think took many by surprise. It's a product we launched in August last year. As always, it takes a pretty decent amount of time to go through the VAC approval, so the hospital approval processes, and we started to see really sales coming through in the second quarter of this year. But already in Q3, we reached 6.6 million just in the quarter, which means that bone graft already now represented 38% of total sales in the group in the quarter. And of course, given that it has a higher gross margin profile, already now, within a year after launch, we now have our bone graft business actually contributing more or less the same as our cranial business does. We also came out with a number of new announcements, very exciting, and I'll come back to those in a second. As I said, I want to spend a little bit of time actually on the US because I think the momentum we have there is exponential, and it's certainly a change in momentum relative to earlier. So if you look at the bar charts here, those are, each bar chart represents 12-month rolling sales. We started in the US actually in 2017. And, until a year ago, we were growing at a decent rate in line with the rest of the company. We hit 12 million rolling sales in Q3 of 21. But as you can see on the last arrow, something has really happened in the US. We are seeing this enormous exponential growth happening right now. And interestingly, it took us about almost 5 years to get to the first 12-month rolling sales. And in the last 12 months alone, we have more than doubled that. And this is, of course, a result of our Catalyst rollout. It is also a result, and that's why we believe that we see this as a sustainable development. We're seeing a growing customer base, and we're seeing a much higher frequency of recurrent users. So, of course, ultimately, that is what's driving growth. As I said before, we started splitting out in Q3 our two franchises, so our cranial business and our bone graft business. And as you can see, this is now 38% in the quarter. It also means for the first 9 months, bone graft is now already year-to-date 25% of the business. From a gross margin contribution, as I mentioned before, it's even more than that. As I said, we also had a number of very exciting news actually coming out after the quarter ended. One of those was the first line extension on our bone graft, on our OssDsign Catalyst family, with the smallest size in the family is called 1cc. And it's really targeting procedures where we are not relevant today in cervical spine, which, if you don't know, is the upper part of the spine, but also could be used in smaller extremities like foot and ankle and things of that nature. We're planning to launch it at the very latest in the first quarter of next year. So why is this important? Well, it is important because, one, it gives us access to procedures that we didn't have yesterday. Two, having a complete range means that when you're going through hospital processes, it's just a more competitive range. It also means that if you are replacing a competitive product, that product will be completely removed in all its sizes now, then we can offer the exact same sizes. And last but not least, in the US, it's very, very normal that many surgeons will work kind of part-time in what we call ASCs, or ambulatory surgery centers. These are typically more simple procedures, a little bit smaller procedures, and a 1cc here will really allow us to get it in the hands of surgeons. We know that OssDsign Catalyst really stands out when it comes to the handling. So how you're actually using it, molding it, forming it, get it into the surgical site. And if we can get it into the hands of a lot more surgeons, then of course our hope is that these surgeons like it so much and they will take it back to their main hospital and actually champion us to get it in.
So a very, very important launch. From a revenue point of view, of course, it's a smaller size. It's a lower ASP, so contribution from that standalone won't be as high. Strategically, it's a very important launch. We also came out with our very first post-market safety report on OssDsign Catalyst. And before we go into the results and the outcome, this is extremely important when you are introducing a novel technology to the market. The first questions you get from surgeons are, is it safe to use? Who else is using? How many have been used? With this report, we can now say that we have sold 511 from August to August. We had only four complaints recorded, none of which were deemed device-related, no adverse incidents, and that means that we can actually say that we have a 0% device-related complication rate. So a result that really supports the safety profile of the product, which is, as I said, extremely important when you're bringing new technology to the market. Coming back to our cranial business, I want to spend a little bit of time. There's actually not much new here, but it is still exceptional. We just had a publication, the largest cohort, or US case series that we've had to date, 18 patients. 0 device-related complication rate on cranial PSI. Good to excellent cosmetic outcome in all patients. So, and it's just showing again and again how unique the cranial PSI product is. So, of course, we get very excited when a publication like that comes out, but it is actually just confirming what we've seen in previous studies and previous post-market surveillance report. It is a product that just is highly, highly differentiated. As I said when I talked about our strategy, one of the areas when we launched the strategy that we are really changing the agenda, we are also deeming this a significant strategic investment area, is clinical. We want to do more clinical and we want to do real clinical work in the market. So we have focused on a few things. If we start with our cranial PSI product, post-market surveillance is the strongest data that we actually could come out with because it's a broad range of all type of cases across the globe. And we'll see an updated publication of that coming out at the end of the year. But we also know that the more publication we have, as you saw before in the publication by Dr. Rame from New York, we stand out. One of the issues is, or one of the challenges is that there's simply not enough publications happening in the cranial space. So we are in process of setting up a US prospective registry with some leading New York surgeons as we speak, and we hope to launch this in the early part of next year. If we move to OssDsign Catalyst, then it's really about two things. A week after we launched the product, we also started our first-in-man study called Top Fusion happening in Hungary. It's 17 patients for 15 evaluable. That study is going completely according to plan. Patient enrollment was completed in April of this year. We have 100% follow-up compliance in that study, so every single patient have come back to the scheduled checkups. And we actually just received the very first patient a few weeks ago, coming back at 1 year. The other thing we're doing is the US prospective registry called Propel. And why is that important? Well, a registry allows us to collect lots of data in a much, much faster manner. You also get a very wide range of data points, and we own that registry, we own that database. So this is a repository for us that we can data mine and really use to drive more and more publication. And of course, you know, we are not quite there at the 1-year fusion rate on all of this, but this doesn't mean that we're not using this actively in the commercialization. If you take our Top Fusion, the early data that we are now receiving and the images from patients, we are using that under NDA with surgeons in the US. We also had the largest spine congress in the world happening in the US last month. And here we actually had the first images where we clearly showed solid bone growth between 3 and 6 months. So
It's not one of those studies that you have to wait for. It's actually, both of them are studies that generate data that we can use actively until we build a larger cohort where we can publish. During the year hasn't ended yet, but during the year we've also announced a number of milestones, and for the second half, also some guidance around what we were expecting to see in the business. And even though it's only November, it's extremely pleasing to see when we look back that actually we've delivered and achieved all the milestones that we set out to do in the first half, and also now already in the second half. We set a very ambitious target with 100 patients in PROPEL. At least we felt it was very ambitious. We have seen an enormous interest in surgeons in working with us. Those surgeons that are already working with us have been very strong and very forward-leaning in terms of patient enrollment, and that actually means that we already hit the 100 patients in the early part of November. So, as I said, when I talked about the strategy, we're extremely disciplined when it comes to the strategy. It really shines through in our priorities and how we allocate funds, where we see investment areas and so on. So, I hope you find it interesting. Just as a summary here, I hope I've shown you that there are some very real unmet clinical needs that we are addressing. What we are bringing to market are two very differentiated products. One with very strong clinical data, one with exceptional preclinical data that we are using actively to commercialize. The market we operate in are extremely attractive. They have underlying volume growth, they have a value growth of about 7%, and they have gross margins of 70 to 90 or maybe even higher than that. And then last but not least, we are really turning a corner in the company right now where we are seeing a much stronger product offering, we are seeing much greater scalability, and ultimately what we're seeing right now is just a very different momentum and a much, much stronger trajectory as we look forward into the coming quarters. So very pleased with the momentum, with how the company is performing right now, and I hope you find it interesting, and over to you, Peter. Thank you very, very much, Morten. Yes, it was very interesting, and it's quite impressive what you've done so far. I mean, the Q3 report really shows a stellar performance, and that it's still, if you look at the marketplace, the pandemic, from your perspective, is not over yet. No. Elaborate a bit on what you see in the marketplace. I think this is also the backdrop with which you need to view the results for both Q2 and Q3. I think we've all witnessed a very depressed market, but actually when you look at what we call the US elective surgery index, it is still sitting at index 70. And just for context, that's where it was in October of last year. And we have not seen any improvement between April and the early part of the fall here. So no, we're certainly not back to normal. We're trying to navigate it. Our bone graft or spinal business is a little bit more robust, simply because more takes place in private clinics, where clearly there's a bigger impact on our cranial PSI that typically takes place in level 1 or 2 trauma centers, so more public institutions. So no, we're not quite there yet, but I think we're navigating it extremely well. Also supply chain challenges, of course, we deal with those every day, but things are going pretty okay. I think we're staying pretty focused on what matters most. Now, I mean, it's very much focused now on Catalyst for obvious reason and the US market. I would like you to give investors a flair of the US market. I mean, the US hospital market is very much different than what we, especially in the Nordic countries, are accustomed to. I mean, a lot of private practitioners, way more of spinal fusion surgery than we're accustomed. So the whole market dynamics down on the field is completely different. Could you outline for investors your sales force, your salesperson, how do they get airtime with orthopedicians? And you know, what
are they giving back to your sales? You know, why do they want Catalyst, and how is that dynamic working? Yeah, no, that's probably going to be a longer answer. Essentially, if we start with the market dynamics, to get into a hospital, you need to go through what we call a VAC, value-added committee process. So it's a hospital approval process. Just to outline the timing that it takes, normally you probably spend a couple of months on. It needs to be championed by a surgeon, so you have to win over the surgeon. Then you need to process it through. Historically, that has taken 3-4 months. Right now, unfortunately, a post-pandemic impact is that we're seeing it's more like 6 to 9 or maybe even 12 months. And then you need to have a consignment. When it comes to Catalyst, it needs to go on consignment. So ultimately, in a normal world, you should expect 6 to 7 months from you start the conversation till you actually can start sell in a hospital. And that's also why you're seeing an acceleration when it comes to Q2. We launched in August, so it kind of fits that time frame approximately. The second question is, so why are people talking to us? And I think there is a product element and there is a staff element. As I said, we know this business. We have probably around 150 years plus of experience with spine and biologics in our US sales force today. So we know the surgeons, we know the hospitals, we understand the dynamics. And an important thing here is that this is not only about surgeons and hospitals, because in the US, yes, we are direct. We have our own subsidiary, we have our direct sales force, but the US market is actually more of a hybrid market where you're working through distributors. There's typically 1 or 2 or 3 distributors in every single hospital that deal with all the products. So to actually win, you need to have the surgeon, you need to win over the hospital, but you also need to make sure that one of the distributors in that hospital will also carry your product. So it's a hybrid model. The good thing about the hybrid model, of course, you're paying a commission to these. They are called distributors, but more like sales agents where you pay a commission. The good thing is that once you get in, you get up and running, the surgeon starts to operate or use your products. You can actually, our direct sales force can move on because now there is a distributor. And what this hybrid model gives us is just a much greater scalability as we're rolling out OssDsign Catalyst. So I think that was the first part of your question. The other one is, so why are people using us? And the feedback, so to say. The feedback right now is, well, one is the preclinical data. It resonates. Every single bone graft in the US is cleared under what we call 510K. And that means that it's cleared on preclinical data. So surgeons are very, very accustomed to looking at preclinical data. And they also know what good clinical data looks like, and they know what not so good looks like. And what we have here is quite exceptional. We have not seen, and we have people, PhDs, that have been in this line of business for 25 years. They have not seen preclinical data like this. So one, that resonates. 2, the way bone is forming, what we call mechanism of action. Now it gets a little bit technical, right? But the way bone is forming is what, and we can show this in our preclinical model, is called endochondral bone formation. This is how the body naturally heals. And there's actually only one product that can demonstrate that that product is behaving in a similar way, which is the BMP2 product from Medtronic or Infuse. And so by making that comparison, actually having a product that behaves and forms bone in a very similar way, when you compare that, for instance, with BMP2, it costs 3 to 4 times as much, and it has a much higher risk profile, and there's been a number of adverse incidents. So, of course, it's meaningful to surgeons if they can get a somewhat equivalent product. I'm not saying that it is as powerful or potent, but it's behaving in a very similar way. And we are still, even at a premium price, we come with a significant cost saving and without the risk profile. That's very meaningful to surgeons. And then the final one, and that's more difficult to quantify, is handling. And why is handling important? Well, for bone graft, it's used in different parts of the surgical site and what we call the gutter, so it can be put in other places. You actually need to mold it. Typically, you mix it with the patient's own bone, and then you shape and you form it, and you place it in the surgical site so it sits exactly where it needs to be.
There are many also good products in the US market that don't have a great handling. And that poses a risk. You can have migration of the bone graft, but actually it's also disturbing for the surgical process if things are not going. So a trick we normally do, we actually do it over dinner. We also did it on our congress. Is we take a glass of water, we take out our product out of the syringe, we mold it, and then we drop it in a glass of water. Most bone graft will start to dissolve in some kind of way, and you will see it. OssDsign Catalyst doesn't. It can absorb and it can mix with what we call native bone or, from the patient, but after that it just stays. So this is just a little trick that we're doing, and it interestingly actually has this wow effect, because they know that typically you see some kind of the product dissolving a little bit, and it doesn't. So this is something that we do, and it's quite interesting when you're sitting at a dinner and suddenly you drop this in a glass of water, and then you see how surgeons react, and you get this wow effect. So it's harder to quantify. As I said, every company will say they have good handling. This is probably the one thing where we have just seen and heard consistently that this is quite unique. So we're extremely pleased with this, and of course we try to use it to the best of our ability. That's a very interesting aspect, because a lot of spinal surgeons in the US, they perform a lot of surgery, right? Yeah. I mean, they are in the OR constantly. Yeah. So basically every product that has a potential of increasing the yield, increase for the physician, is something favorable for him. Yeah. And that's basically what you're starting to see here, right? As a feedback. No, absolutely. You know, surgeons have different options. They can use a synthetic bone graft. They can use a what we call autograft, so the patient's own bone, or they can use an allograft, which is more donor-based, or DBM. So they have various options. What we've seen with synthetics, synthetic bone graft, is that when it came to market, it got a little bit of a hype and it dropped down. Recent years, we've seen a big movement towards that, simply because you're starting to see efficacy, which is stronger. You're starting to see safety profiles that are very strong compared to allograft. There's just been a very terrible tuberculosis case where a patient died and 135 got infected. So you're seeing a move within that, but actually interesting within synthetic bone graft, you have 1 to 4th generation right now, where OssDsign is the 4th generation, and you still have the 1st generation products on the market. And if you look at some of the market research reports and so on, it clearly indicates that the latest generation products is going to grow at a rate of 4 to 1 to the previous products. So you're also seeing we shift. And OssDsign Catalyst is just perfect positioned here with favorable macroeconomic trend, a move towards synthetic, and then even within synthetic, a move from old to latest generation products. And we sit right there. So we're using it. So for to your question on surgeons, yes, a surgeon can easily do 40, 50, maybe even more, 60 surgeries per month. So it also tells you something about, to build a meaningful business, you don't need hundreds and hundreds of surgeons. One surgeon can easily use somewhere between 500,000 to 1 million, or maybe even more, just on biologics, just that one surgeon per year. So this is not about, over time, of course, we want to have many customers and volume, but we can build a very meaningful business actually by really targeting the surgeons we know like synthetics, and essentially persuade them to get rid of the green box and use the pink box instead. We're talking a lot about the US, but OssDsign is not yet in all 52 states, right? No. And that can move us into, you just recently finished your direct-to-share issue. Yeah. And touch upon basically the geographical expansion in the US, the opportunity now you have there, and tie it together with Ascent 25, the more long term, if you could, please. Yeah, of course. So
Yes, we did a very successful directed share issue that was heavily oversubscribed, which of course we're extremely pleased with, in particular in these market conditions right now. As such, that funding will not go towards anything specifically. It will go to keep executing on the strategy that we laid out. It clearly works what we are doing. Having said that, there are some elements under that that we of course are looking at all the time. One is geographical coverage in the US. We have seen just in the last year that our sales force efficiency, now that they have OssDsign Catalyst, has gone up 3 times relative to sales per sales rep. And we of course expect more of that as we start to see annualized impact. We are very East focused right now. And we can probably build a very good business just staying East focused. There are some markets or states that we definitely want to go in, more southern states, Texas is a good one. We are also in California today. And then I think right now, by design, we're not really focusing on the mid-state or the North Pacific. So we have a pretty decent coverage, but of course, as we start to expand and get more and more customers on board, that is something that we need to make sure that we have the right coverage across the states. We are in about, say, 15, 16 states today. If you look into, you also outlined in the 1025. Now I'm talking more long term. We seldom talk about that. We took certain. I mean, orthobiologic is an immensely interesting place right now. I mean, basically it didn't exist 10, 15 years ago. And now it's a huge marketplace and it's growing rapidly. What do you foresee in the long run? If, which everything points to, you will be successful with the Catalyst and also Cranial PSI, and come to the next step in a company evolution. How do you foresee more of a long-term growth opportunity in this area? Please outline a bit. Yeah, and I think actually there's some similarities between cranial. If you look at the conventional technologies, you're using the patient's own bone, you're using titanium, so metal only, or you're using PEEK, which is plastic, none of which are biologically active products, right? They're also not synthetic products like a ceramic on our Cranial PSI or our nanosynthetic. I think the synthetic will really gain ground. This is what we are seeing right now because technology has improved immensely just in the last 10, 15 years. Just to put it into perspective, OssDsign Catalyst is nanosynthetic at such a low level. It's the lowest nanosynthetic. It also has the highest silicate, which gives the handling. But we are no longer just mimicking the macro structure of the bone. We are actually mimicking the minimal crystals inside the bone. So to put it into perspective, we operate at a scale of 1,000 to the width of a hair, right? When we talk about our granules, that's the level we are in. And that is what technology has allowed. So I clearly expect that you will see the more conventional products. Over time, it's going to take time. Surgeons are conservative. But clearly, products that can stimulate bone growth, be biologically active, and come without some of the risk profiles that you see from allograft or donor-based products, I am absolutely convinced. And that's also why we've positioned the company right here, because that is fundamentally what we believe is the future and also the right thing for patients. Thank you very much, Morten. A very, very interesting presentation and a truly interesting company. And I'm looking forward to follow your journey going forward. Thank you. Thank you very much. Thank you for having me again. Thank you.
Very welcome to this company presentation. The company in question is Immunovia, which is a truly interesting company and had some great news flow as late as yesterday. The company will be presented by Philippe Mathieu, the CEO. Please, Philippe. Thank you very much, Peter. I'm very excited to be here. At Immunovia, we're focused on one single, simple but very important mission: advancing the early detection of pancreatic cancer and improving survival rates for one of the deadliest cancers out there. At this company, we've got an ambitious goal to establish ourselves as the leader in the early detection of pancreatic cancer. Already today, we are the front runner and first to market with a blood-based test for pancreatic cancer. Our test is the only one out there which is dedicated to the early detection of pancreatic cancer. And going forward, we are fully focused and committed to building out that front runner position. Our test is based on Swedish innovation and commercialized by us ourselves in the US as the largest and most profitable healthcare market in the world. Maybe a quick history on the company. Our technology approach is based on proteomics research originally done at the University of Lund in southern Sweden, and the company itself was founded in 2007. Our company is listed since 2015 in Stockholm and is since 2018 listed on the main list at the Nasdaq Stockholm. We are present in the US with our own subsidiary located to the west of Boston in Marlborough since 2017, which houses our lab as well as our commercial team, which we have been scaling over the last couple of years. We launched our test as a lab-developed test in the US in late 2021. With this move, the company transitioned from being an R&D-focused company to being an early commercial company. And this is a very, very critical phase in every company's evolution. This phase requires absolute focus on execution and very clear strategic priorities. We are targeting a very substantial market with our unique test, which we size at around 1.8 million individuals in the US alone per year as of today who could benefit from our test. The current strategic priorities of the company are centered around capturing that vast market opportunity. Accordingly, our strategic priorities are mainly around the commercial build-out in the US and executing our US reimbursement plan to make our test as broadly available to as many individuals as possible. Part of that new phase was also a new executive management team, as it usually happens if you enter a new stage for a company. A new commercial leader in the US, a new CFO, as well as myself coming on board in January as the CEO. With our test, we are targeting a very large and also increasing unmet medical need. Pancreatic cancer is not only one of the top 10 cancers by number of deaths in the US. Amongst this group, it also sadly sticks out for two reasons. It is the only cancer increasing in terms of incidence rates year on year, and also increasing in terms of numbers of deaths caused year on year, and is expected within this list to overtake colorectal cancer within the next 5 to 10 years. It also has, as widely known, as a devastating diagnosis, by far the lowest 5-year survival rate. The reasons for that are mainly fast progression of the cancer itself and the lack of today, based on current standard of care diagnostics, early diagnosis where treatment is still an option. And that picture has actually worsened over the past decade due to, first of all, the absence of any breakthroughs on the therapeutic side. You haven't seen the same you've seen in other cancers and immunotherapeutics. Pancreatic cancer is still underserved when it comes to therapeutic treatments. And you've seen a lack of investment into the area, given the hurdles to be successful. With our test, we are now the first one to launch a dedicated early detection test for pancreatic cancer. Our test provides a new option for early diagnosis and hope for patients and their families. For patients and their families, pancreatic cancer itself is a devastating diagnosis with very little hope. So why is our test such a game changer?
As of today, as per the National Cancer Institute, the overall survival rate for pancreatic cancer is around 11.5%, as you saw on the previous slide. Other estimates from Cancer UK or PanCan are even lower, between 5 to 10%. What makes the huge difference is the stage at which the cancer is being diagnosed. Treatment options, be it therapeutics or chemotherapy, as mentioned before, have not really evolved over the past decades and don't really present a viable and promising treatment option. And also, in terms of innovation, there's a clear lag in terms of progress. In fact, there's been a long list of failures. And as a consequence, as of today, surgery still remains the go-to and most promising option if possible. Now, surgery is only an option if the cancer is not metastatic yet and the cancer is still surgically resectable. Unfortunately, as you see on this slide here on the left-hand side, the gray part of the pie chart, this is the case for less than 20% of individuals as of today diagnosed with pancreatic cancer. More than 80% don't have that option of having surgery to improve survival rates. And then survival rates drop to as low as 3% when found late, when the cancer is metastatic and it is non-resectable. And the reasons for that, and I'll go in a bit more detail later, is lack of surveillance and screening for this cancer in the absence of suitable methods, and predominantly the shortcomings of current standard diagnostic methods to deliver early enough diagnosis. Now, our mission is now to allow more patients to benefit from surgery as a treatment option and have a 5-year survival rate for those individuals of not 3, but more than 40%. And that is where our test makes the difference. Moving that less than 20% in this pie chart of people to a significantly higher number, which would drastically improve the overall survival rates for pancreatic cancer. That's where we make a difference, and that's where our test comes in as unique. As I mentioned at the beginning of my presentation, we believe we can capture a significant market opportunity with our test. Across all potential risk groups within pancreatic cancer, we believe the total addressable market to be more than 1.8 million individuals who could benefit from being tested with our test in the US alone. It is important to understand that here we're talking about a test which is a surveillance test, not a screening test. This test targets individuals who have an increased risk of pancreatic cancer, which can be the case for various well-established reasons. Today, here highlighted in green, we are only yet commercial in the familial and hereditary risk group, which we size at around 600,000 patients in the US alone as of today, which is growing, by the way. And other risk groups, which we are either already in clinical stages or planning clinical trials, are new onset diabetes. These are individuals newly diagnosed with type 2 diabetes, a diagnosis which in the first 3 years after being diagnosed carries an 8 to 9 times higher risk for pancreatic cancer, and offers an opportunity for those individuals to benefit from our test in those initial 3 years. This is a huge market given the growing incidence rates of type 2 diabetes, especially in the US. Other risk groups include pancreatitis and pancreatic cysts, also called IPMNs, here sized at around 100,000 individuals per annum each in the US. All those risk groups are existing or potential target groups for surveillance to regress the increased risk of pancreatic cancer. Another potential target group are individuals who present symptoms that could indicate pancreatic cancer, here highlighted as differential. This is an opportunity not included in the 1.8 million individuals headline number, and we are still assessing the size and the feasibility of that market. So today, and I talked about all these being either existing or future surveillance markets. Today, surveillance is mainly done in either high-risk surveillance centers at gastroenterologists, and both of those audiences for the familial and hereditary risk group are already targeted by our sales force today. And if you talk especially about pancreatitis and IPMNs, this is in fact the same calling point and the same audience we are targeting here. So what is today's standard of care in diagnosing pancreatic cancer and in surveillance? It is mainly MRI and CT.
And if you have an abnormal finding which could indicate pancreatic cancer, you would move on to endoscopic ultrasound. So why are not enough people diagnosed early enough? The reasons for that are mainly current surveillance has its limitations. Only a fraction of the people who should be are in surveillance, and the main reasons for that are mainly the lack of awareness and the lack of access. There is also quite a substantial effort to undergo surveillance with current methods year after year after year for decades. It is inconvenient, it requires travel, it requires booking, it requires geographical access to a surveillance center, and especially in the case of MRI and endoscopic ultrasound, it is invasive and carries, in the case of endoscopic ultrasound, its own risks. So current methods have its shortcomings. Especially small tumors, those who you would classify as stage 1 or 2, are very difficult to see in imaging. And imaging is also dependent on the subjective quality of the radiologist who performs the imaging and interprets the picture. So there is a substantial number of failings to identify pancreatic cancer while it is present early enough with what is used today. And for those individuals, surgery is not an option as of today. Those individuals are diagnosed later in stages 3 or 4 when there is very little hope and survival rates are as low as 3%. And this is especially a problem given the fast tumor progression. And here's where our test comes in and makes the real difference. It is today, as I said at the beginning, the only blood-based test dedicated to the early detection of pancreatic cancer. There are other multi-cancer tests, but all of those are, as of today, inferior in terms of performance, and especially not suitable for repeated surveillance, and very difficult, if at all possible, for a healthcare system to follow up. Our test is based on a proteomics approach, which means we are looking at protein biomarkers. These are biomarkers which could indicate tumor formation, which could indicate inflammation, which could indicate immune responses to pancreatic cancer. The test looks at a proprietary combination of those biomarkers and via an algorithm generates a decision value which tells the physician if pancreatic cancer is most likely present or not. And in our case, we use a unique biomarker signature of 9 biomarkers for which we hold extensive IP. And our test has clear advantages, both over standard of care and competing multi-cancer tests, both in terms of performance, but also especially in terms of convenience. If we move to the next slide, you can see the different results our test generates. So there are essentially 4 categorical results our test generates. The first one is a high-risk signature is present. In this case, the patient sample was classified as high risk for pancreatic cancer, and he rapidly undergoes further clinical evaluation through his physician in consultation with our medical director. There's normally a rapid follow-up with endoscopic ultrasound. The second result is negative for a high-risk signature, which is fortunately the case for most patients. So this means that sample is classified as negative, and that patient goes back into surveillance at a half-year or yearly interval. But it doesn't only mean the patient has this result, it also addresses, and that is a factor not to be underestimated, a huge anxiety and fear which comes with having a family history of pancreatic cancer. And this provides in itself a lot of value for patients and their families. And there are borderline results, which mean that the sample could not be classified either as high risk or negative with a high confidence. And as a consequence of that, we take a pretest probability of pancreatic cancer into account. Normally, this patient is retested after 3 to 6 months to provide more clarity. And the last result for the smallest fraction of patients is the test couldn't be performed either for quality control issues, sample transport delays, or CA99, which is part of our signature, not being present high enough to generate a tangible result. Normally, there is a consultation with our customer support team, and another blood draw is scheduled depending on the reason. So what data is behind this? Because decisions taken by physicians based on our test are highly critical and have to be acted on very timely.
Our test has been developed and validated over 3 different studies in more than 2,000 samples. All of those studies have been conducted in case control format to show the ability of our test to detect pancreatic cancer and ensure we don't produce false results across different stages of cancer. The most important row here is the third one, where you see the very good specificity and sensitivity our test produces. Specificity always in the range of 98 to 99%. And the sensitivity as late as in the validation study, which we published earlier this year, peer-reviewed, as high as 92% across stages. And the most important figure here is the performance to diagnose pancreatic cancer early enough of 89%. This year we also announced positive results for our prospective PanFAM study, which confirmed the specificity, which is very positive, especially in low incidence cancer like ours. Critical for our success from the beginning and for the future especially are our relationships, which we've been building in the US as our market since we're present there and before. Since 5 years, we've got great ties with all the main patient advocacy groups focused on pancreatic cancer, with whom we've been working since then, including the National Pancreas Foundation, Pancreatic Cancer Action Network, and Lustgarten Foundation. And this is very important, not only to drive awareness, educate patients, educate doctors, but also drive inclusion of our test into guidelines to make sure as many people as possible are tested with our test. We're also working in close collaboration with a growing number of leading physicians and institutions here shown at the bottom. Some of the groups at the bottom are institutions we've partnered with for a long time. They have been either participants in our trial, have been participants in validating our test, or are using our test today. And some of those are also early adopters working with us now, in particular in the context of the physician experience program, which we are conducting in more than 20 high-risk surveillance centers across the US. As I said, those relationships we have built have played a critical role and will be a critical role for the company's leadership position. And that is very, very hard to replicate what we've accomplished there over the last more than 5 years. So what is our commercial approach in terms of commercializing our tests, which hit the market end of last year? In order to be capital efficient and get the approach right, we use a staged approach towards commercialization. We are currently in the launch phase, and as I said, the initial risk group of genetic and familial risk factors, i.e. those who have a genetic risk factor or a family history of pancreatic cancer. This intended use has a very targeted calling point. We're here talking about around 200 high-risk surveillance centers, all of which we know, since we've been working through the market for the last more than 5 years and working with a lot of those high-risk surveillance centers, and around 3,000 gastroenterologists, which are specialists looking at pancreatic cancer, where we also have done an extensive mapping exercise so we know who are the high prescribers. So these are the calling points or physicians and centers we target today. And we've got beyond that a very targeted approach to focus our resources on 6 territories or 18 states where we know there is a high density of high prescribers for our test, and there is a high density of high-risk surveillance centers with a high volume to drive adoption and to drive awareness throughout the community. The second phase we are going to move into after the launch phase is the growth phase. This is the phase where essentially the difference is that we expand our geographic reach to the national coverage and also expand, depending on showing performance in these risk groups, into IPMNs and CIS. And then there is the long-term expansion phase when we start to move into new onset diabetes, which is fundamentally a different go-to-market approach. This involves coverage of primary care. This involves covering endocrinologists. This involves other calling points we don't have today. And in this particular case and in this particular phase, which is a later phase, we are going to build out our sales team, but probably in a more limited fashion. And to be as capital efficient and tactical as possible, we look to bring on a commercialization partner for that risk group. We are
laser focused on what needs to be done to make our test as widely available and drive adoption as fast as possible. And key for that is reimbursement. We've made significant progress in executing on our reimbursement plan this year. The key milestones accomplished are the Physician Experience Program, which we launched in April, May this year, which is driving adoption amongst the early adopters of our test, with whom we've worked in some of those for a long time. And those also act as advocates for our test with regional payers targeting coverage for our test. We also obtained in October, or becoming effective in October, announced earlier, a unique identifier code called PLA code for our tests, which allows both providers as well as physicians to indicate in submitting claims our test with a unique code. And most recently, as of yesterday, we received something with which we are extremely happy with. We received the final determination on the payment rate from Medicare. As we said earlier, about 2 months ago, we received a preliminary determination. This was yesterday confirmed. And this is a very attractive price, which was confirmed yesterday, pricing our test at around $900. We had put out there a list price of $995. And the great thing about that is that not only followed our recommendation, which we made to CMS to effect that price, but also takes into account not only economically a good price for us, but also a price which takes into account that this is an annual test which has to be paid year after year after year. So currently we are obviously focused on driving in our discussions with payers coverage decisions. We are mainly in discussions currently with more than a handful of payers, and the progress I see there is something I'm very, very happy with. Important milestones going forward for us are obviously those targeting those coverage decisions, driving innovation pilots with payers, licensing in the only remaining state in New York. In all the other states, we've got approval for our test. And achieving not only a statement of support from the main patient advocacy groups for our test, but also inclusion in guidelines, which is very important for further adoption of our test in regular surveillance. So we have the ambition to be the undisputed leader in the early detection of pancreatic cancer. Over the course of this year, we've made significant progress in that regard in all relevant areas. Operationally, we've sharpened our focus strategically on just focusing on pancreatic cancer. We significantly strengthened our US team, both through hiring a new, highly experienced leader, but also by expanding our sales team. Shortly, about a month ago, we entered into an R&D alliance with Temadag, which I'm highly excited about, another leading innovator in the field of proteomics. And this alliance is aimed at driving R&D efficiency and even more increase R&D momentum to, as soon as possible, also be present and commercial in the additional risk groups. And we drove adoption of our test and work towards reimbursement. We launched the Physician Experience Program, which is designed to drive adoption, for which we are seeing very positive results. We strengthened our reimbursement function by hiring a head of US market access or reimbursement, which is a key point of contact for our payer relationships, our ongoing discussions with insurances, and maintaining those relationships in the future. And we obtained regulatory approval and a code, as well as payment determination as late as yesterday at an attractive price level by CMS for our test. On the clinical side, we strengthened our clinical dossier with publications, and we advanced our PanDIA trial targeting new onset diabetes into the next phase, addressing the largest market we are after. So focus areas for us and for our investments going forward are mainly building out our field and inside sales team in the US, building out our presence there, invest into digital marketing and driving demand via our relationships with advocacy groups for pancreatic cancer, scale our operations as volume grows, and bolster our clinical evidence
in additional risk groups, which I described before. So looking forward into this quarter in 2023, I'm very confident that we will see a dramatic sales increase, a higher adoption of our test through increased awareness, and successes with payers in executing our reimbursement plan. With that, thank you very much for your interest. And I'm sure you have some questions, Peter. Thank you very much, Philip. Very interesting presentation. First, I want to congratulate you on yesterday's announcement on receiving reimbursement from CMS. But please let me start with another question. I think it's very important for investors to understand the market dynamics. Describe today, prior to your test, how in these high-risk surveillance centers, which is the first one commercially, in your commercial launch, how are the market dynamics? How often do they are patient tested or with imaging modalities today? In general, I know it's, I mean, the US market is very heterogeneous, but in general, how many patients do they see per week and so on? So basically the market dynamic as is today, prior to the launch of your test. Sure. So as of today, the guidelines dictate that somebody who qualifies for surveillance because of a family history of pancreatic cancer or genetic risk factors should go into surveillance at least once a year. There are calls, especially from physicians who are seeing that due to the fast tumor progression, once per year is not enough to include in those guidelines. You should do that 2 times a year. But currently, it's 1 time a year. So what does that mean for the patient? Normally, the patient schedules year after year after year a visit to the surveillance center. That depends on accessibility to the surveillance center as well. I mean, there are more than 200, I would call them high-volume surveillance centers, all of which we know. Not all of those are accessible for every patient. And that's where our test comes in. As a blood-based test, you wouldn't need to go into those surveillance centers. Physicians clearly see the shortcomings of current standard methods of diagnostics, and they're very unhappy and unsatisfied with that. So they're really appreciative of how complementary our test can be in surveillance. And what we're driving now is, especially through the physician experience program, getting them comfortable with using our test, adopting our test. Some are using our test, alternating it as we speak with imaging. Some of them are using our test at the same time as imaging. And as we said earlier last month, we see extremely positive results and high satisfaction amongst those physicians that they have that tool available. Now, key for us are 2 things. One is obviously driving adoption among those who are already running surveillance centers, but then also driving awareness beyond those surveillance centers amongst gastroenterologists and amongst patients, that there is a test out there which doesn't require coming in year after year after year, scheduling an inexpensive, especially if you're not fully medically insured, as it happens in the US, a very expensive MRI surveillance. And in that context, our test provides a unique opportunity both for physicians and for patients, and we are getting extremely satisfactory feedback from both of those groups adopting our test since August last year. There are also some health economical benefits. I mean, please explain to the audience what are the current reimbursement rates for esophageal ultrasound and other imaging modalities used today? Yeah. So these reimbursement rates differ. And I think one thing is most of them are way higher than our test, especially in the case of endoscopic ultrasound, a multiple of our test. In the case of MRI, depending on the insurance, most of them are also a multiple of our test. And if you pay it out of pocket, it is a very high, a couple of $1,000 numbers. For patients, what does that mean? It means high costs. The health economic benefit is, but not only on the patient side, it's also for the health system. If you diagnose the cancer early enough, you have surgery as an option. You diagnose the cancer early enough, you go into surgery. Pancreatic cancer doesn't have that, as we saw for those more than 80% of patients, the devastating outlook of having a survival rate of less than 3%, which if you just talk about economics, which is a sad way to look at it, but obviously a way to look at it for a healthcare system and an insurer,
has humongous amount of costs coming with it, caring for those patients who don't have more than 3% survival rate at the 5-year interval. You have been quite successful in attracting seasoned professionals into your US team, Sure. Which have a background of launching, let's call it, similar products before that. Give us a brief background on what have they done and how are they currently working in your organization? Sure, you're mainly talking about our commercial leader and CEO of our US subsidiary, Jeff, and also our reimbursement leader. So both of those professionals have worked in very large diagnostic organizations as well as small diagnostic organizations. Both of those individuals, they're not the only key people in the US. We had an established team there that was more of an upgrade in providing leadership, which is highly needed in that new phase, are very experienced in launching new products into the market. And in the case of reimbursement, it's very much about having a focal point within a company who builds and maintains relationships with payers, because that is a very complex stakeholder management you undertake to attain reimbursement in the US. And this you cannot outsource, you cannot do half committed, you have to do that with a highly experienced person on the ground within the company who maintains and retains relationships and pursues coverage. I suppose if we're into reimbursement now, if we're into the US market, you always move into reimbursement issues. Sure. Can you outline a bit how will you work with the rest of the payers now? I mean, sure. CMS covers around 100 million US sure. Americans, right? Sure. Outline, as much as you can and reveal how are you working with the other payers? Yeah. As I said, these are ongoing discussions with more than a handful of commercial payers at the moment. I have to caution, having the price for CMS doesn't equal reimbursement. And I think I said that very clearly also in the press release when we issued the preliminary determination for that. But it is a very, very good sign. And also a very good sign because a lot of the commercial payers will take that as a reference point. They will take our list price as a reference point when talking about what price should be reimbursed, and they will take the Medicare price as a point. Currently, we are in discussions with, as I said, more than a handful of payers, which is an ongoing effort I'm highly satisfied with. But it also depends on those stakeholders. With some of those, we're very advanced. With some of those, we are less advanced. But again, I'm highly satisfied with where we are today and what we accomplished over the last 10 months. Turning back towards the key opinion leaders, I talked to some of these sure. in the US, and one interesting aspect came up. Currently, if the patient comes to high surveillance with the diagnostic modalities as is today, and I know they're on a yearly basis, some physicians say if we do have a blood test, it would be more convenient, even from a diagnostic point of view, to take maybe 2 tests a year and so forth. Sure. But sure. Give us a bit. Initially, you will launch it as a yearly test, or how's the thinking here and from a dialogue with key opinion leaders? So we are obviously coming into an existing market of surveillance, where currently people are tested, as per the guidelines, once a year, ideally twice a year. We're creating awareness for our test. We would love our test to be used twice a year. At the moment, it's mostly used once a year, but we are driving for a higher frequency, which especially late in the case of new onset diabetes, where you see most of the cases being diagnosed in the first year, is very, very important to do. If we, how will you support your launch and your growth prospect ongoing on the R&D side? Sure. What are you doing now, and what will you do? Sure. Obviously, let's say the threshold, once you're a commercial company, the threshold or the speed at which you need to deliver on the R&D side increases as well. Part of that was why we entered into the R&D alliance with Temadag. We are actively pursuing those additional intended use or risk groups, new onset diabetes, IPMNs, and pancreatitis. That is where the R&D focus at the moment lies. As I said, in April this year, the company's strategic focus is purely on pancreatic cancer.
But the R&D focus obviously across different intended users or risk groups. That's where the R&D focus lies. That's where it will lie for the foreseeable future. For obvious reasons now, we've only talked US. I mean, it's the biggest market. That's where you've launched, and that's where you will grow. But give us a flair. I mean, we do know that leading key opinion leaders from other geographical areas, especially in the UK, are very interested in this. Sure. What's your thinking around geographical expansion? When should we anticipate that, and how will you do that? Or maybe I'm running too fast now. I think it's undisputed that there is a huge unmet medical need across the world. We have plenty of inbound calls, not only from European countries, but also from Asian countries, where you in part see a higher incidence rate for pancreatic cancer. Now, for us as a small company, commercializing our test ourselves as we speak today, our focus is purely the US. I don't rule out that at some point in the future we can be optimistic about other geographies, but I also don't want to overpaint that. We are purely US focused commercially. We are purely US focused when it comes to launching our tests into additional risk groups for the foreseeable future. Okay, thank you very much, Philip. A very interesting presentation and a very dynamic and interesting situation you're in. I envy you. Thank you. It's exciting. I agree. Thank you very much. Thank you, Philip. Very good.
Hej och välkomna tillbaka till Erik Penser Banks Healthcare-dag 1 december. Jag heter Claes Palin och är aktieanalytiker här på banken och följer sektorn. Nu ska vi ta klivet vidare till ett jättespännande bolag inom diagnostikområdet. Devicer, relativt nynoterat bolag. Men välkommen hit Fredrik Alpsten som är vd för bolaget. Tack för det. Som sagt, ni jobbar med DNA-diagnostik. Skulle du kunna ge en lite mer koncis beskrivning av er verksamhet? Ja, vi håller alltså på med DNA-diagnostik som förmodligen är ett av de absolut mest spännande områdena inom life science för närvarande. DNA-diagnostik är en möjlighet att väldigt tidigt kunna upptäcka sjukdomar och kanske till och med kunna förutspå sjukdomar hos en patient. Och det här är självfallet väldigt intressant för patienterna. För kan man påbörja behandling tidigt så ökar chanserna väsentligt att man kan få bli frisk från sjukdomen. Men det är också fantastiskt för vårdbetalarna. För kan man påbörja behandling tidigt så reducerar man kostnaderna väsentligt. Och det är det vi håller på med, DNA-diagnostik. Precis, och det här är ett område som har växt ganska kraftigt de senaste decennierna under 2000-talet och sådär. Vad är det som har skett egentligen i marknaden, om du går att berätta lite kring det? Ja, alltså det har hänt jättemycket de sista 20 åren. Första gången man sekvenserade, att kartlagde arvsmassan hos en patient, det var för ungefär 20 år sedan, år 2000. Då lyckades man efter 15 års utveckling göra detta på en person. Det hade kostat oerhört mycket. Det kostade $3 miljarder för en person. Och det hade tagit då som sagt 15 år. Men sedan dess har utvecklingen gått explosionsartat. Så i dagsläget så tar det 3-4 veckor att köra full sekvensering och kostar $100. Och det öppnar upp fantastiska möjligheter att tidigt upptäcka sjukdomar och behandla patienterna utifrån detta. För om man tittar på de här, det är mycket drivet av de här instrumenttillverkarna som har utvecklat mer och mer effektiva system och det verkar bara komma mer och mer. Vad ser du för utveckling framöver? Det är alltid svårt att förutspå utveckling, men det har ju varit en fantastisk utveckling. Jag tror ju att vi kommer att få se ännu snabbare utveckling framöver än vi har sett historiskt. Så är det med de flesta typer av produkter som kommer, att man tycker det går snabbt, men sen går det ännu snabbare framöver. Så vi ser ju fantastiska möjligheter att kunna hjälpa människor få en korrekt behandling och också reducera kostnaderna för sjukvårdsbetalarna. Ja, och precis den här kostnadsreduktionen antar jag är väldigt viktig för att just etablera diagnostiken utöver själva kunskapen kring mutationer och liknande som driver sjukdomar. Absolut. Och det är så att fram till nu har ju det varit arbetskostnaden för labben som har varit den stora kostnaden. Vilket har gjort att man har inte råd att göra vissa tester. Kan man då reducera den här stora andelen, det vill säga arbetskostnaden, så kan man väsentligt minska den totala kostnaden. Och det är väldigt då intressant för labben. Vi kanske kan berätta lite mer om vad är det ni erbjuder egentligen? Hur ser ert erbjudande ut för kunder? Ja, och det är viktigt att vi är i en kommersiell fas. Vi har varit i 15-16 år. Vi gör då reagens, alltså det man behöver för att köra tester i ett instrument. Vi riktar oss mot labb, vi riktar oss inte mot privatpersoner. Man tar ett blodprov och man har vår reagens och så kör man detta i labbets befintliga instrument. Får man ut en massa data, man analyserar data med vår mjukvara och så får man ett testresultat som man kan ge till labbet, som kan ge till den behandlade doktorn, som kan ge det till patienten. Så vi säljer de här reagensen och mjukvaran. Det är vår affärsidé. Och ett bolag, som du säger, 16 år. Ni har ju egentligen varit med sedan ganska tidigt in i den här förändringscykeln då. Ja, och vi har en fantastisk historia hur bolaget kom till egentligen. Det var 3 i det tillfället ganska unga herrar som skulle skaffa barn ungefär samtidigt. Och de tyckte att fosterdiagnostikprodukterna tog alldeles för lång tid. Så de jobbade inom området och bestämde sig för att vi gör egna tester, vilket de gjorde. Erbjöd sin dåvarande arbetsgivare detta. De var inte intresserade och då sa vi kör ett eget bolag. Så det var så det hela började. Att kunna ge snabba testresultat till, i det här fallet, unga föräldrar. Alla de här 3 grundarna är fortfarande aktiva i bolaget i seniora positioner.
Ni har ju er verksamhet, nästan all verksamhet i Hägersten. Vad finns egentligen i ert huvudkontor? Ja. Om vi börjar med vårt företagsområde, att vi är ett komplett företag. Vi har liksom utveckling, forskning, tillverkning, kvalitet och regulator och en stor global kommersiell organisation. I Hägersten här i söder om Stockholm, där har vi utveckling, tillverkning, kvalitet och regulator och en del av vår kommersiella organisation och självklart också den administrativa delen av bolaget. Utanför Sverige har vi en kommersiell organisation. I för närvarande 8 länder är vi verksamma med direktförsäljning. Så vi är ett ganska komplett globalt företag. Och du nämner just tillverkning. Hur stora volymer kan ni hantera idag och hur skalbar är er tillverkning? Vi har en väldigt skalbar process. Man ska komma ihåg att vi pratar om väldigt små volymer. En stor tillverkningsbatch hos oss, det är 2 liter vätska. Så ofta gör vi så att vi har 28 produkter i vårt sortiment, så ofta kör vi en tillverkningsbatch per år för varje produkt. Och det klarar vi oss på, för vi säljer så väldigt små volymer när vi säljer testen till labben. Så det är väldigt skalbart. Vi kan skala upp den 3-4 gånger där vi sitter för närvarande. Hållbarhet. Hur länge håller era produkter efter en produktion? Ja, man baserar ju hållbarhet på studier som man gör. Och oftast är det 2 till 3 år. Det är lite olika från olika produkter. Men det är väldigt lång hållbarhet på våra produkter. Men är det ni som lagerför produkterna på huvudkontoret eller är det även lokalt ute hos distributörer? Vi har en affärsmodell där vi säljer både direkt till slutkund och så har vi där vi säljer till distributörer. I det första fallet, försäljning direkt till slutkund, då köper de kanske lite oftare för de har inte så stora lagringsmöjligheter, utan då har vi det hos oss. Men när man säljer till distributör, då köper de lite större volymer varje gång och så har de ett eget lager som de sen skeppar och säljer till slutkund. Just det. Om vi håller oss kvar lite kring bolaget och om du kan berätta lite om vilka ni är i ledningen och vad det finns för erfarenheter. Ja, vi har gjort lite förändringar sista 2 åren. Jag kom in som vd för 2 år sedan och vi har stärkt upp vår ledningsgrupp. Ganska traditionell uppsättning. Vi har en Chief Commercial Officer som kom in här så sent som i somras. Han har jobbat i den här typen av bolag och även hos en konkurrent under många år. Thijs Kipling heter han. Vi har en CFO som har stor erfarenhet av att jobba med noterade bolag, Sabina Berlin. Vi har en HR-chef, växer ju väldigt mycket, bland annat Camilla Wiberg. Och vi har en Chief Operating Officer, Göran Rydin, som ansvarar för utveckling, tillverkning, kvalitet och regulator. Han har också lång erfarenhet av den här typen av bolag. Han har inte heller varit så länge med oss, ungefär 1,5 år. Och så är min företrädare Ulf Klangby som också är grundare till bolaget. Han är vice vd. Ulf och jag jobbar väldigt tajt ihop. Han har varit vd under, från bolaget grundades tills jag kom in egentligen. Så vi jobbar väldigt tajt ihop. Och hur många är ni då? När jag började hösten 2020 så var vi 44. Nu har vi växt och vi är lite drygt 100 stycken. Så det har varit en kraftig tillväxt under de här åren. Och hur är Stockholm som marknad för att anställa bra kompetent människor inom det här området? Det är väl vår största utmaning att hitta bra människor. Vi har lyckats göra detta. Många tycker det är ett fantastiskt bolag. Det är inte så många bolag som har en tillväxt på i snitt 36% per år som vi har. De som jobbar inom området tycker det här med DNA-diagnostik är framtiden, är väldigt spännande. Så vi har lyckats rekrytera, men vi är ödmjuka inför framtiden. När vi rekryterar utomlands är det framförallt kommersiella personer som vi rekryterar. Och det har varit ganska enkelt. Vi går till konkurrenten oftast och norpar de som vi tycker bäst hos dem. Det låter jättebra och spännande. Går det att säga någonting om ägarbilden idag? Absolut. Vi noterade oss så sent som i december 2021. Fram tills dess så var det ett privat bolag. Man anpassade matsäcken efter vad man hade där, eller mun efter matsäck. Och hade bara tagit in 38 miljoner i extern kapital. Mest av det hade kommit från familjen Arnhult som var med i ett väldigt tidigt skede.
Men när vi gjorde noteringen då 2021 så i samband med det så fick vi in Robur, Fjärde AP-fonden, Färd som är en stor norsk investerare och en hel del andra institutionella investerare. Så vi har en väldigt fin ägarlängd skulle jag vilja säga. Just det. Och jag tänkte vi kunde prata lite också. Som sagt, ni har ju fina finanser för att kunna fortsätta växa. Ni har ju en jättefin historik som du säger. Men ni har ju också en tillväxtstrategi som sjösattes i samband med att du kom in, tror jag. Ja. Skulle du kunna berätta vad den går ut på? Ja. Och det kan man säga, lägga till då innan jag går in på det. Så vi tog in pengar i samband med notering för att kunna finansiera den här mycket mer aggressiva kommersialiseringen som vi gör nu jämfört med det vi hade när vi var ett privatbolag. Men vi har en strategi. Vi vill fortsätta växa primärt genom 3 strategiska initiativ. Det första är att vi ska konvertera vissa marknader vi säljer via distributörer till direktförsäljning. Det var så att när bolaget grundades så sålde man bara via distributörer. Men man började sälja direkt i Italien. Gjorde det väldigt framgångsrikt. Och därför tog vi ett beslut här att göra det på fler marknader. Så därför säljer vi nu direkt i Italien, Tyskland, Österrike, Schweiz, Skandinavien, Storbritannien, Spanien, Frankrike och även USA. Så det är den här direktförsäljningen som är viktig. Det är ett initiativ. Det andra initiativet det är att göra en geografisk expansion. När jag började här för 2 år sedan då sålde vi knappt ingenting i USA. Vi hade en kund som hade ringt till oss och ville köpa och vi sålde till dem. Men nu expanderar vi i USA och har satt upp en egen organisation där. Vi expanderar även i Asien där vi har skrivit på distributörsavtal i ett flertal länder. Australien, Singapore, Sydkorea, Taiwan, bara för att nämna några stycken. Och det tredje initiativet för att fortsätta den här tillväxtresan det är att fortsätta utveckla nya produkter. Vi har väldigt mycket idéer och tankar på nya produkter och vi har en väldigt effektiv produktutvecklingsprocess. I snitt har vi lanserat 2 nya produkter varje år och detta kommer vi fortsätta med. Kanske kan hålla oss kvar vid det. Berätta lite kring den här produktutvecklingsprocessen. Vad är en intressant... Hur tänker ni när ni ska ta fram en ny produkt? Allt det vi gör är drivet av vad kunderna efterfrågar. Så vi har ju en ganska stor kommersiell organisation för närvarande och vi får väldigt mycket bra idéer från våra kunder. Så vi har en process när idéerna kommer in så utvärderar vi dessa. Kan det här vara kommersiellt rätt? Och framförallt hur ska vi prioritera bland alla dessa bra idéerna som vi får in? Och så tar det oss någonstans mellan 6 till 18 månader från en produktidé till dess att produkten är färdigutvecklad, registrerad och lanserad. Så det går väldigt, väldigt snabbt. Jag har ju varit i medtech-branschen i drygt 20 år och jag har faktiskt aldrig sett en så snabb produktutvecklingsprocess som vi har hos oss. Och det finns många skäl till det, men vi återanvänder mycket av den information vi hade från tidigare produkterna och så gör anpassningar. Vi har oftast kört många av testerna på några andra produkter så kan vi återanvända de studierna när vi gör en ny produkt. Så att väldigt, väldigt effektivt. Och kanske för att vara tydliga så ni är inte som ett klassiskt, men en del diagnostikbolag. Ja. De går efter en helt ny mutation eller en genuttryck eller någonting som man försöker muta in. Men ni jobbar egentligen med redan validerade måltavlor och om jag har uppfattat det rätt, hoppas jag. Men hur selekterar man i den djungeln? Är det viktigt att... För jag vet att ni gör väldigt kvalitativa tester. Är det som driver ni ser att det finns ett behov av bättre tester, till exempel av en viss mutation? Eller är det att ni ser att det kanske inte är så många konkurrenter aktiva? Vi har en stor passion i bolaget att driva det som hjälper patienterna. Så det är på något sätt våra basen i allt vad vi gör. Men samtidigt är det så att det vi gör måste ju ha en bra kommersiell nytta för bolaget. Så det är den kombinationen som jag skulle vilja säga att det måste finnas en bra kommersiell nytta med det hela. Så när vi jämför 2 fantastiska projekt så går vi i 9 fall av 10 på den som har det absolut bästa kommersiella utfallet framöver. Just det.
Och vad ställer det för behov då på klinisk dokumentation? Även om ni inte behöver uppfinna hjulet så ändå behöver ni göra en del jobb. Absolut, och det gör vi, och vi har gjort väldigt, väldigt mycket. Kraven på klinisk dokumentation har ju ökat i med det nya europeiska regelverket. Så vi gör kontinuerligt klinisk dokumentation för att få våra produkter registrerade. Men vi behöver också göra kliniska studier och kommersiella skäl för att kunna visa våra kunder att vår produkt är överlägsen på vissa områden än en konkurrent. Så det är både och så ska ju det då publiceras så att man vetenskapligt får bevis för det vi sysslar med. Mm. Jättebra. Och en annan viktig del i det här, det är ju att ni kan effektivisera processerna. Ja. Om du kan berätta lite, vad gör ni egentligen för att kunna lyckas med det? Ja, och det är ju egentligen grunden till våran framgång. Att vi förser kunderna med någonting som de tjänar tid och tjänar pengar på. Vi har och det är på något sätt vårt DNA att vi ska göra det enkelt för kunderna. Så vi förenklar deras processer, vi har väldigt streamlinade processer, testprocesser. Så när de validerar in detta i sitt labb så går det snabbare med våra produkter än med våra konkurrenternas produkter. Så man kan snabbare ge patienterna resultaten på vad de har för problem. Och i och med att vi har så snabba och enkla processer så är det också mycket enklare att träna upp labbpersonalen med våra produkter än med konkurrenternas produkter. Med våra produkter så tar det kanske 3-4 veckor att få en labbperson att självständigt köra våra produkter. Medan när det gäller konkurrenterna så pratar man om 12-18 månader. Och kan vi nämna där bak, vi pratade med en labbchef, för vi har alltid intervjuer när vi både vinner upphandlingar och när vi förlorar. Och hon sa att skälet till att hon valde vår produkt, det var att nu kan hon sova på nätterna. Trots att hon betalar dubbelt så mycket för våra produkter. För hon vet att skulle hennes labbpersonal sluta så är det inte kaos, utan då kan hon ganska snabbt få in ny personal och träna upp dem. Men du säger att ni kan göra mycket, mycket snabbare än era konkurrenter. Går det på något sätt att konkretisera ännu mer varför ni är så mycket bättre än era konkurrenter? Nej, men, en typexempel är att du behöver... Vi kör en one-tube solution. Så vi har ju en reagens som man blandar med extraherad DNA. Men hos konkurrenterna måste du dela upp DNA i många och köra många olika tester. Vi har liksom vad vi kallar one-tube solution. Så vi kör ett test och får resultatet direkt. Och det har varit vårt DNA hela tiden. Vi måste tänka enkelt för kunden. För det är framgång för kunden och det är framgång för oss. Mm. Och era kunder, det är ju primärt stora laboratorier som utvecklar egna tester. Ja. Eller inte alla kanske, men en del gör det. Och sen finns det ju mer dedikerade liknande bolag som er, ska jag säga. Vad ser du när ni är ute och pratar med de här, när ni kommer till ett laboratorium och ni ser att ni har bättre tester? Är det enkelt för dem att ta sig till det, eller känner de det här, vi har en jättebra lösning som vi har gjort själva här? Nej, men vi känner de är väldigt positiva när vi kommer med en enkel lösning, kanske en registrerad produkt som de enkelt kan köra in i sitt system. Så vi får en väldigt, väldigt positiv feedback faktiskt från våra kunder. Det har att göra med våra produkter och jag tror också att det till viss del har vår service som vi ger till dem. Vi får väldigt hög ranking när vi gör kundundersökningar, hur vår personal uppträder gentemot kunderna. Och kan man lägga till bara när det gäller vilka kunder vi har. Vi har ju oftast labb till sjukhus och det kan vara privata och det kan vara offentliga. Kunderna kan också vara en labbkedja som kör tester på uppdrag av privata eller offentliga sjukhus. Så vi har lite olika typer av kunder egentligen. Vi kommer nog komma tillbaka till det alldeles strax. Okay. Vi pratar lite mer också om era USA-satsning. Men ni är indelade i 3 affärssegment också. Och om du kan berätta vad det är som gör de här extra intressant och varför ni har valt ut dem? Ja, vi har 3 områden och då har vi ärftliga sjukdomar som är ett område som är vårt största område, representerar 70% ungefär av vår totala försäljning. Och det var så det hela bolaget började. Där har vi fosterdiagnostikprodukterna, men vi har under senare år då utvecklat flera
tester med hög tillväxt, tester för cystisk fibros, ROD-testning, det vill säga att man tittar på blodgrupper från mamma och foster, talassemi. För några år sedan så började vi inom onkologi ta fram tester och där har vi bland annat då tester för ärftlig bröstcancer. Och där har vi också en del ytterligare produkter som är i pipeline som vi planerar eller har påbörjat att utveckla. Och så har vi vårt sista nyaste område där vi lanserade första produkten så sent som hösten 2020. Det är monitorering vid en transplantation och då har vi börjat titta på produkt vid stamcellstransplantation. Det området växer så det knakar. Trots att vi lanserade det då så sent som hösten 2020 så är det nästan nu 10% av vår totala försäljning. 3-siffriga tillväxttal. Och inom det området håller vi också på med andra typer av monitoreringsprodukter för njurar till exempelvis och vi ser andra möjligheter framöver. Mycket spännande. Onkologi annars tror jag är det största området inom det här. Hur ser du på det? Det känns som det är också väldigt mycket aktörer som är aktiva där. Ja, det är absolut. Du är helt riktigt. Tillväxtmässigt så växer då det här posttransplantationsmoniteringsområdet mest. Näst mest växer onkologiområdet och kanske det minsta totalt ärftliga sjukdomar. Men onkologiområdet är väldigt konkurrensutsatt. Det ska vara klart för sig. Så därför gäller det att gå på rätt produkter där. För det är många som är inne där och stångas. Men vi har bröstcancer, tarmcancer så att ja, vi är hoppfulla på de produkterna som vi jobbar med. Det låter jättebra. Vi flyttar oss till era marknader i Europa tänkte jag. Ja. Och ni har ju en framgångssaga får man väl säga ändå i Italien. Ja, och det är tänkt att den ska kunna nu flytta vidare till fler länder. Är det en lite kanske märklig fråga, men är det en enkel match att göra det, att etablera en liknande verksamhet i Benelux-länder eller liknande? Eller hur pass utmanande ser du det här framför dig? Nej, jag ska inte säga att det är enkelt. Det var att ta i för mycket. Men vi tror att i och med att vi var framgångsrika och är framgångsrika i Italien så ska vi kunna göra det på samma sätt i fler länder. För det är skillnaden i länderna, Italien med Spanien eller Frankrike eller Benelux, är inte så stora egentligen. Utan det är till och med att man kanske till och med ska vara ännu mer framgångsrik på vissa av de här länderna. För de är större än vad Italien är. Så vi tror vi kan göra detta. Det finns massa fördelar för oss att gå direkt istället för att gå via distributör. Jag vet inte, kanske kommer till det, men annars det är ju så att när man jobbar med distributör med en ganska liten produkt så är det lätt att distributören fokuserar på andra produkter som de kan tjäna mer pengar på. Och det var det vi kände och det är därför vi valde att Italien började gå direkt och gjorde det väldigt framgångsrikt. Så vi tror att vi kan få ut våra produkter mycket, mycket bättre. Sen är det en fördel också, det är att man ökar ju sina marginaler väsentligt. Distributörerna är oftast på 100% på priser som de köper från oss gentemot slutkund. Och gör man så med distributören, ja då får vi ju tillgång till den och det förbättrar ju våra bruttomarginaler. Precis. Och om man tittar då på er satsning i Italien, jag får känslan av att det finns en hel del som har publicerats genom åren och jag antar att det driver på försäljningen. Är det någonting man behöver göra tror du lokalt på de här olika marknaderna att publicera data som baserat på era tester? Jag tror att det är viktigt, absolut. Och vi har ju varit väldigt framgångsrika att jobba gentemot opinionsledare och de som folk lyssnar på i Italien. För man får en helt annan relation när man jobbar så tajt med ett land. Och det är ett framgångskoncept som vi kommer att använda oss av i andra länder och jobba väldigt tajt med de stora sjukhusen och de stora duktiga opinionsledarna i respektive land. Och känner ni att ni har bra möjligheter att komma ut till olika större labb, vårdkedjor och liknande i de här länderna där ni är idag? Har ni... Absolut. Nej, men vi har väldigt bra ingångar. Och sen är det ju så att när vi nu övergick från distributörsförsäljning till direktförsäljning, uppgörelsen med distributörerna, det var ju att vi tar över namnen och kontakterna för slutkunderna. Och det fick de en nedsättning för, vilket de har fått nu här. Och liksom, ibland helt och hållet upfront, ibland utfördelat under en viss period. Så att vi når väldigt bra ut skulle jag vilja säga. Sen har vi något som inte kanske alla distributörerna har. Vi har bättre kunskap om produkterna och teknologierna
Det har varit lite si och så hos vissa distributörer. Så därför kan vi uppleva det som positivt när vi kommer till slutkunden som kanske hjälper dem ännu bättre. Låter bra och vi har redan pratat lite om det, men det regelverk som har förändrats i Europa, IVDR. Berätta lite om vad ni ligger till där. Ja, och det här är en jättestor förändring som jag tror, om man inte är branschen, tänker så mycket på varje dag, men för branschen är det en jättestor förändring. Alltså, det var ju en skandal för några år sedan när man hade bröstimplantat som läckte. Och då upptäckte myndigheterna i Europa att regelverket för produkter som kom ut på marknaden var alldeles för dåligt. Man fångade inte upp problem med medicintekniska produkter framförallt. Och då ville man öka kravet. Och det drabbade också diagnostikprodukterna. Så det införde man att mycket strikta regler, mer kliniska studier krävs. Och vi har jobbat med detta nu under ganska många år för att komma till rätta med detta. Tanken var egentligen att det nya regelverket skulle börja strax innan, under covid-perioden. Så sköt man på det lite. Men nu är det så att alla produkter måste ha gått över till det nya regelverket senast 2026 alla nya produkter, alltså befintliga produkter 2026, nya produkter från och med när de lanseras egentligen. Just det. Och vi har kommit väldigt mycket långt där, vilket är en stor konkurrensfördel för oss. Vi har fått vårt kvalitetsledningssystem, som man kallar det, godkänt. Det fick vi här i augusti. Vi har också fått vår första produkt godkänd enligt det nya hårdare regelverket. Och nu håller vi på successivt på att lägga till våra övriga produkter. Och du känner dig bekväm att ni kommer hinna det under den här tiden? Ja, absolut. Nu har vi till 2026. Men man ska komma ihåg att många upphandlingar, i och med att det här börjar närma sig det här slutdatumet, så kräver man i upphandlingarna att man har produkten IVDR-godkänd. Man kommer att spela över efter 2026 på många upphandlingar. Sen är det fördel att man kan ta ut en högre pris på en IVDR-godkänd produkt. Så vi kommer att ha både en vanlig produkt och en IVDR-produkt. Och vad är känslan? Hur ligger era konkurrenter till? De riktigt stora bolagen har lyckats detta, men det är knappt ingen av dem i vår storlek eller strax över som är färdiga nu. Just det. Hur ser du, tror du att det här kommer påverka de labb som har utvecklat egna tester? Ja, det kommer ställas mycket högre krav på dem också. Så att vi får se en övergång från egentillverkade tester till IVDR-godkända tester. Så det är bara positivt med detta, även om det kostar en massa pengar för oss att få det här på plats. Ja, men det är bara att gratulera och lyckönska er vidare i Europa. Då flyttar vi oss till USA, för där har ni kommit med nyheter. Ni har gjort en satsning sedan ett drygt år tillbaka, men ni kommer nu intensifiera den satsningen med ett eget så kallat CLIA-labb. Berätta lite om det. Ja, då är det så att USA är ju världens största diagnostikmarknad och också den marknaden med de högsta priserna. Vi har inte varit aktiva där alls. Men vi är övertygade om att vår produkt passar väldigt bra där. Då har vi börjat bearbeta den marknaden. Vi har haft väldigt bra uppmärksamhet från våra kunder, men vi har valt då nyligen att ta ytterligare ett steg att erbjuda testservices. Det vill säga att inte bara sälja produkten till labbet, utan vi ska ha ett eget labb där sjukhuset skickar blodprovet till, och så kör vi testarna där och förser sjukhusets labb med provresultatet. Många av våra konkurrenter har valt den här lösningen. Det som är intressant här, det är ju att vi kan få en mycket bättre intäkt, för ersättningssystemet eller reimbursement-systemet är mycket högre på den här typen av tjänster än vad det är på rena produkter. Sen är det så att vi håller på med en teknologi som heter NGS. Det finns 6 000 sjukhus i USA. 3 000 har NGS-utrustning. Det finns 3 000 som inte har NGS-utrustning, där vi kanske har svårt att sälja våra produkter till. Men nu kan vi då erbjuda att de skickar blodprovet direkt till oss. Vi kör detta. Så vi utökar marknaden med nästan dubbelt så mycket genom att ha ett eget CLIA-labb. Men att ha ett eget labb, det är ju en lite annan verksamhet än att bara ha egen direktförsäljning. Ja, absolut. Har man en väldigt stor del av kedjan. Så att det blir en liten annan kundkategori kanske. Till viss del, men samtidigt, man behöver sälja även för ett CLIA-labb som är ute och bearbetar sjukhusen, att de ska använda sig av vårt CLIA-labb. Och vad ser du för utav er produktpalett idag? Hur många produkter skulle ni kunna föra in på den amerikanska marknaden relativt snabbt?
Ja, vi har sagt så här, vi har inte kommunicerat vilka produkter av konkurrensskäl, men våra toppsäljande produkter kommer vi sälja i USA till att börja med och kommer då validera in dem i vårt eget CLIA-labb. Så vi kommer inte köra alla 28 produkterna på CLIA-labbet. Vi kommer, de mest säljande produkterna, de vi tror mest på, kommer göras i laboratoriet. Och ni har ju redan sedan ett tag tillbaka säljare på plats. Absolut. Ja. Och jag antar att ni redan varit ute och börjat marknadsföra er kommande satsning. Ja, absolut. Nu gav vi det bara för 2 veckor sedan att vi kör igång CLIA-labbet. Så det är väl precis i startgroparna att gå ut och sälja in labbet. Vi har sagt att det ska fungera i slutet på andra kvartalet 2023. Och hur ska ni ta er in på den amerikanska? Eller hur ska ni konkurrera mot alla andra aktörer? Nej, men vi har en produkt som vi tror står sig väldigt, väldigt väl mot de amerikanska konkurrenterna egentligen. Och nu har vi egentligen 2 säljkanaler. Dels via det här labbet där vi har en väldigt enkel tjänst för sjukhusen att skicka blodproven och så kör vi och levererar resultat. Och sen bearbeta mot befintliga sjukhus och sjukhuslabb på samma sätt som vi har framgångsrikt gjort i Europa egentligen. Just det. Jag vill lite snabbt ta oss till Asien, för tiden börjar springa iväg här. Men där använder ni en distributörsmodell. Är det någonting ni ser framför er att ni skulle kunna ha egen försäljning också? Ja, det ligger nog ganska långt fram i tiden. Vi har stort fokus på de här direktmarknaderna i Europa nu och i USA. Vi kommer jobba via distributörer under närmaste åren i Asien. Däremot tror jag det är väldigt viktigt när man jobbar med distributörer att man har nära relation med dem. Så vi har folk på plats i USA som då täcker flera länder och jobbar gentemot distributörerna. Kanske med distributören på mässor för att liksom hjälpa dem med kunskapen. Men det tar ett tag innan vi jobbar direkt där. Är det någon marknad du vill peka ut som är intressant som den inte är idag? Där vi inte idag. Japan är ju en väldigt intressant marknad för våra produkter. Det är en ganska lång registreringsprocess och tar lite tid att komma dit. Men vi ser de produkter vi har skulle passa väldigt, väldigt bra i Japan. Tänkte jag hoppa över då till lite prissättning bara för att förstå hur det här skiljer sig mot kanske med traditionella blodbaserade tester. Men vad ser du vad är det för, kan du ge någon indikation på ungefär hur mycket det här prisskillnaden är mellan vanliga IVD-tester och ett DNA? Det skulle jag väl säga, det skiljer lite kan jag säga mellan det som vi kallar då NGS-produkter och för de andra. Men man kan säga en dubbelt upp kanske. Och vad ser ni för trender? Vi ser inga prissänkningar egentligen. Det är ju så att produkten är en väldigt liten del av labbets totala kostnad för att köra test. Det stora är arbetskostnaden. Det är det som drar pengar för dem. Så har man en produkt som reducerar arbetskostnaden eller arbetstiden så kan man ta ganska bra betalt för den. Och jag nämnde ju tidigare den här labbchefen som köpte oss trots att det var dubbla priset. Men hon tjänade för att hon behövde inte träna upp personal. Eller det var mycket enklare för henne att träna upp personal om något skulle gå fel, eller de skulle lämna. Så att vi ser ingen prisreduktion eller priserodering. Och inte från de här större diagnostikkedjorna? Nej, men det är klart att de är ju stora kunder. Så det är klart att de får ett bättre pris än en liten specialistklinik som köper ett fåtal tester. Så är det. Ja. Nej, men vi har 82% i bruttomarginal de sista 12 månaderna, så att vi kan sen erbjuda ett bra pris om det blir stora volymer. Ja, men det låter bra. Vi kan ju fortsätta lite på det finansiella då. Ni växer så det knakar. Ja. Ni är väl uppe snart till 120 miljoner, börjar närmare det. Och ni har ju starka finanser. Vad ska ni använda alla era pengar till? Bra fråga. Nej, vi är ju egentligen överkapitaliserade. Det var ju så när vi tar in pengar. Man ska ju passa på, som folk säger, att ta in när man kan. Vilket vi gjorde då i december 2021. Vi tittar aktivt på affärsmöjligheter. Det skulle kunna vara att man kompletterar vår produktflora med nya produkter. Kanske via köpa en produkt eller köpa till och med ett helt bolag för att bredda sig. Det ska vara produkter som går mer eller mindre till samma typ av kunder som vi jobbar mot idag. Men vi är väldigt, väldigt noggranna när vi tittar på. För vi har ju så bra tillväxt, bra bruttomarginaler, så vi vill inte förstöra dem för mycket. Så därför kanske vi är lite tråkiga, men vi ska hitta rätt tillfälle när vi slår till.
Ni gjorde ju ett förvärv tidigare i år Ja. på mjukvara. Är det någonting som ni känner att ni har full kompetens inom eller skulle kunna finnas möjligheter där? Ja, vi är duktiga på mjukvara, men absolut, man kan säkerligen hitta kompletteringsförvärv även inom det området. Det var ett väldigt framgångsrikt koncept. Vi köpte ett litet italienskt mjukvarubolag som vi har integrerat nu med organisationen. Och hur är det där ute på förvärvsfronten? Börser gått ner och sådär. Är det en hög aktivitet? Det är nog inte så hög aktivitet. Jag ser väl fortfarande att prisförväntningen från säljarna är ganska höga. Köparna vill inte betala för detta. Samtidigt så att finansieringsmöjligheterna är väldigt svåra för närvarande. Så att de bolag som behöver lite ytterligare finansiering, de kan nog tänka sig att sänka sina prisförväntningar en del. Spännande. Tänkte vi skulle kanske runda av det hela med att sammanfatta lite. Vad är det man kan förvänta sig från er kommande 12 månader eller genom 2023? Men vi är ju ett kommersiellt bolag, så att mycket handlar om att fortsätta ha ett bra tillväxt i vår försäljning. När vi väl får igång CLIA-labbet så hoppas vi det ska hjälpa oss att generera ytterligare bra försäljningstillväxt. Men det är framförallt tillväxt och vidmakthålla, till och med förbättra våra bruttomarginaler. Så det är framförallt de stora sakerna som vi har. Vi har ju kontinuerligt nya produkter som blir godkända, så att det är ingen stor trigger på det sättet, utan det är försäljning och försäljningstillväxt. Vi kanske ska nämna det också, ni har ju faktiskt 3 finansiella mål. Ja, det har vi. Tillväxt, en organisk tillväxt överstigande 30% per år. Och det ligger vi ganska bra mycket över det för närvarande. Vi har också ett finansiellt mål på bruttomarginalen, överstigande 80%. Också det ligger vi över, snabbare än vad vi har sagt egentligen. Och så har vi ett EBIT-rörelsemarginalmål på överstigande 20% inom 3-5 år. Just det. Där är vi inte än, eftersom vi investerar väldigt mycket nu i marknadsuppbyggnad. Stort tack Fredrik. Det är jag som får tacka för att komma hit. Tack för att ni som har lyssnat.
Välkomna tillbaka. Vi på Erik Penser Bank är oerhört glada att ha Magnus Persson här, arbetande styrelseordförande i en av Nordens största venturebolag, då, som det heter på svengelska, inom life science. Det är jättekul att få lyssna på vad Magnus och hans kollegor har gjort i den magiska världen av healthcare-investeringar. Varsågod Magnus. Tack Peter. Det är jättekul att vara här. För full disclosure måste jag nästan nämna att Peter och jag är gamla kurskamrater. Så det är speciellt varmt och kul att vara här. Till skillnad från många andra som har pratat och kommer att prata under den här dagen så har jag absolut ingenting att sälja. Så att luta er tillbaka och jag ska berätta varför jag inte har någonting att sälja. Jag är på köpsidan för närvarande. Jag jobbar med venture capital som ju är den tidiga fasen av bolagsfinansiering innan det är dags för några börsnoteringar eller möjliga så att säga M&A-aktiviteter. Vi fokuserade på life science-branschen, ett brett perspektiv i Norden fokuserade och vetenskapsfokuserade. Och jag tänkte jag ska börja med ett par sådana här bilder som man alltid hoppar över. För det står ingenting av värde för er där. Och nu händer ingenting där, men det händer här. Vad gör jag då? För jag tror att ni har mer glädje av att jag pratar till bilderna. Problematiken så kan vi väl bara prata lite kort om nordisk life science-marknad från ditt perspektiv. Ser du mycket innovation där ute? I kommersiell bemärkelse intressant innovation? Jag skulle säga att det är en av huvudteserna i det vi gör och varför vi finns till. Om man tittar på Norden som är vår spelplan och innovationskraften i Norden så gör Europeiska kommissionen varje år en sammanställning som de kallar för European Innovation Index eller någonting sånt där. Och där kommer de nordiska länderna alltid 1, 2, 3. Sverige, Danmark, Finland. Vi byter plats från år till år, men är alltid 1, 2, 3. Så att vi har en enorm innovationskapacitet. Man tittar på de ledande universiteten inom medicin i EU så är det idag nummer 1 Karolinska institutet, nummer 2 Köpenhamns universitet. Nu är vi lite räddade av Brexit för att Oxford och Cambridge låg bra till innan inom EU så att lite fusk är det. Men så är det. Vi är absolut innovationstoppen i EU. Så ja, idéerna finns. Medvetenheten om att man bör försöka patentera även om man är liksom en akademiker, den finns där också. Vi har lärarundantaget i Sverige som ger ett litet extra incitament till akademiska forskare. Så att ja, innovationskraften finns där. Vad behövs det mer? Finns det pengar? Ja, men det har funnits pengar och finns pengar, men faktiskt inte i paritet till flera av våra europeiska peers så att säga. Frankrike, England, Tyskland. Det finns mer tillgängligt kapital för tidiga faser. Den tredje komponenten som behövs det är ju människor som kan leda det här, som kan ta akademikers uppfinning och knåda till den till någonting som är en produkt. Och där ligger vi, tycker jag, hyfsat till. Och det är ingen kommentar till de som finns där ute utan det är mer att vi har inte en enorm pool att fiska i och vad vi saknar där som vi hade tidigare, det är de stora läkemedelsbolagen. För när Astra och Pharmacia fanns på den tiden jag började med den här verksamheten, då
kunde man rekrytera och man kunde hitta någon specialist eller någon manager som hade jobbat i Astra 10 år, som jobbade i ett litet bolag i 5 år och sen gick tillbaka. Det fanns en korsbefruktning där som vi faktiskt saknar idag. Som man kan bli lite avundsjuk på att de har kanske i Kalifornien, Boston och Schweiz, där läkemedelsindustrin också finns. Men jag tycker många av komponenterna som gör att jag tror att Sverige och Norden kommer även framgent vara en viktig life science-hub finns här. Aid Ventures har varit enormt framgångsrika. Nummer 1 med att resa kapital och gjort många investeringar redan. Är ändå relativt unga i biologisk tid. Och jobbar aktivt och hårt. Berätta lite för generella investerare. Hur jobbar, alltså ni får ju säkert massor med förfrågningar. Det är massa bolag som snurrar igenom. Hur jobbar ni i investeringsprocessen? Vilka nycklar är det som måste vridas om för att Aid Ventures går in med pengar? Alltså, först och främst så är det en enorm liksom, trattning. Vi har hållit på nu i drygt 2 år och vi har sett väl över 1000 möjligheter. Det är så mycket. Ja. Och vi har investerat i till dags dato 15. Så att alltså 99 av 100 säger vi ju nej till. Och mer än så. Och vad är det då för komponenter som gör att vi går vidare? Det är jättesvårt att generalisera. En faktor är helt subjektiv. Det är nämligen så att om man bara skriver ett mejl till oss och vi inte känner någon inblandad i bolaget så har man mycket mindre chans att få vårt öra än om det är någon som vi känner som introducerar. Det är lite tips till alla bolag. Nu står det någonting här. Ska jag trycka på någonting här? Ja, den vill liksom inte... Ja, det hoppar här men inte. Vi fortsätter. Det verkar inte funka. Så att introduktionen är viktig. Sen är det preferenser. Där har olika firmor sina preferenser. Vi har så att säga, vi har relativt högt vetenskapsinnehåll. Alla som jobbar hos oss är disputerade. Vårt advisory board leds av Thomas Perman som är ständig sekreterare i Nobelkommittén vid Karolinska institutet. Så vi har liksom ett högt science vetenskapsfokus. Och då gäller att det som har ett högt vetenskapsinnehåll blir ju därmed liksom mer intressant för oss. Sen behövs det en plan som är trovärdig. Och där gäller framförallt produktutvecklingsplaner. Jag brukar använda ett ord som är engelska, men feasible. Det måste vara rimligt att det här går att utveckla för en rimlig peng under en rimlig tid. Det får inte vara för liksom högt svävande. Och så givetvis, men det tycker jag aldrig jag saknar, en medicinskt behov. Det är liksom, när folk kommer till oss så har de identifierat ett medicinskt behov. Jag tycker inte att det är sällan det faller på att det inte finns något medicinskt behov. En komponent är människorna. Jätteviktig komponent. Och där lägger vi ner mycket tid och utvärdera och så vidare. En ytterligare komponent är patent. Alltså patentportfölj, om den finns och hur den ser ut. Och här ska man kunna säga att vi har ju en enorm fördel som investerar i privata bolag. Det finns inga marknadsregler som säger att vi inte får grotta hur djupt vi vill och hur länge vi vill innan vi är nöjda. Vi kan byta management innan vi går in. Vi kan säga att vi kräver, för att vi ska gå in så vill vi att det här och det här och det här är på plats. Så vi är liksom aktiva ägare. Vi går in och strukturerar bolagen när det behövs. Så att, det är en lyx vi har, men det krävs väldigt mycket att man kavlar upp ärmarna och jobbar med bolagen. Och det finns inte så mycket i bolagen
som inte vi känner till när vi väl investerar. Så vi är ganska djupt nedgrottade i materien från människorna, vetenskapen, utvecklingsplanerna och IP, alltså patentsituationen. Jag vet inte om det var något alls svar på din fråga. Det där är jätteviktigt att publika investerare förstår hur ni tänker i det tidigare skedet. För som sagt, de här bolagen, majoriteten av dem kommer ändå komma ut publikt och liksom ha så pass professionella ägare gjort den här bedömningen tidigare är ju oerhört viktigt att förstå. Någonting som ju alltid är ett problem med publika forskningsbolag som ju ännu inte har någon försäljning liknande, det är att finansbranschen har ganska trubbiga verktyg för att värdera nu i kronor och ören. Liksom, vad är detta kommersiella projekt? Oftast är det 1 eller kanske 2 projekt. Värdera lite, och det är ju inte lättare i tidigt skede. Berätta lite hur ni funderar, liksom, hur värderar ni oftast i ett projekt, eller kanske det kan ju vara en plattform som genererar många projekt, men lite hur tänker ni värderingsmässigt i ett privat skede? Ni är ju förstås aktiva ägare, ni vet ju också att ni måste göra ett antal kapitalinjektioner till och så vidare, men någonstans så finns det ändå ett värderingstänk. Vad är detta i nuläget värt? Jag tycker det här är jätteintressant och det är inte lätt. Och jag tycker det illustreras väldigt väl av det som har hänt på marknaden de sista, kallar det 12 månaderna. Där vi ser, utan att peka ut, vi ser bolag som var värderade till 100 för ett år sedan ungefär. Och nu är de värda 10. Och ingenting har hänt mer att de har fortsatt sin det är inga liksom katastrofer som har inträffat. Så vad är den korrekta värderingen? Prissättningen är ju jättesvår. Och den görs ju mycket i de publika bolag, så görs ju den mycket av de som handlar med aktier liksom dagligdags och deras inställning till bolaget och allmänna humör till sektorn och så vidare. Hur vi har ju helt andra så att säga värderingsalgoritmer. Det låter ju fint. Alltså det kan egentligen handla om att vi har ett startup-gäng som är några personer från akademin och som har en jättebra idé. De behöver 10 miljoner kronor, säger vi. Om vi var elaka och bara giriga så skulle vi säga vi vill ha 97% av bolaget för 10 miljoner kronor. Ja, men då tar vi ifrån dem alla incentives att faktiskt bygga ett bolag. Så att det finns en balans, det finns en psykologi mer här än ett absolut pris. Vi vill att de här grundarna i normalfallet äger en substantiell del så att de blir väldigt, väldigt liksom glada och kan vara incentiverade hela resan. Så det är en väldigt, väldigt mjuk faktor när man sätter pris i ett extremt tidigt skede. När det gäller lite senare men privata situationer, då är det som så att då får man göra som så. Man tittar på vad värderas sånt här i den publika marknaden? Vad har hänt sen, vad värderingen i förra rundan? Hur har marknaden utvecklats sedan den tid man gjorde förra rundan? Och hur har bolaget utvecklats sen den tid man gjorde förra rundan? Och så blir det en diskussion. Det är alltid någon form av kalla det prutning eller vad man ska säga. Alltså priset, och det skiljer sig också mot den publika världen. Priset i vår värld är alltid en frukt av en förhandling. Vi förhandlar med grundare, med tidigare ägare ett pris som där alla är, som man säger, alla är liksom rimligt missnöjda, och då har vi väl hittat rätt, tror vi. Ja, jättebra så. Det där är ju svårt. Ja, det där är ju notoriskt svårt. Och jag har ju hållit på med det här i närmare, alltså 96 startade vi i Health Cap och så jag har hållit på sen dess. Vad blir det, 26 år då? Och jag har fått den här frågan på varenda gång jag har ställt upp och sådana här prata, och jag har inte blivit klokare. Det finns inget jätteenkelt svar på att bara man plussar det och tar derivaten av det så får du ett rätt pris. Så är det inte. Men det är alltid en frukt av en förhandling.
Låt oss flytta oss fram i tid när det gäller era bolags utveckling. Vi börjar närma oss när ni börjar fundera på exit-strategier ut. Och här börjar det bli intressant för den publika sektorn. Så att säga. Ni har ju en möjlighet som sällan då, men det kan uppstå i alla fall, så tänk. Ni kan ju göra rena exit till, låt oss säga, sälja bolaget till läkemedelsbolag. Så låt oss lägga det därhän, utan fundera på exit i form av att göra en börsintroduktion. Vad anser du att låt oss ha ett rent terapibolag först och sen kanske ett diagnostikbolag. Vad bör vara uppfyllt för att ni anser att det är börsfähigt då? Ja, bortsett då från de formella börskraven som vi känner till vad det gäller managements erfarenhet och revisorer och allt, governance-biten, så skulle jag nog säga att idealt så skall de pengar som man reser, för i allmänhet så blir det en kapitalanskaffning i samband med en börsintroduktion, de pengarna skall räcka till att nå en signifikant, vad vi kallar för value inflection point. Alltså, det kan handla om en större fas 2-studie eller en fas 3-studie där man faktiskt får, när du börsintroducerar ska du ha minst, tycker jag, goda indikationer på att det här fungerar. Att du gör en konfirmatorisk större studie med de pengar du reser i börsintroduktion tycker jag är idealt, så att man då får du liksom, bör du allt annat lika, bör du få ett värderingssteg uppåt. Och så att man då kan göra en fas 3-studie om vi pratar läkemedel. Så det är någon slags idealbild, och vi har gjort hittills i den här fonden så har vi gjort 2 börsintroduktioner och båda har faktiskt uppfyllt de här kraven. Det har funnits kliniska data som tydligt pekar på att det här bör fungera, och så gör man nu större konfirmatoriska studier, och det tycker jag känns som man har tagit bort en hel del av den där tidiga risken. Riskfritt är det inte, men en hel del av den tidiga risken är borta. Det gamla klassiskt då, validated before value inflection. Det är lite det. Ja, men alltså, skämt åsido, det är lite det. Jag tror återigen det här är viktigt för publika investerare att förstå att när det kommer ett A-Ventures-bolag ut så är den processen gjord och genomtänkt och klar. Liksom. Sen är det ju självklart, det är biologisk forskning, alltså de här binära riskerna, de kan inte ens de mest professionella venture plocka bort. Men det finns ett ganska ordentligt tänk i exit-sammanhangen. Men ni hänger kvar då en del, om nu pratar vi återigen börsintroduktioner då, som exit. Eller är det fall från fall ni bedömer? Alltså, först och främst, vi har inget krav på oss att sälja bara för att ett bolag blir börsnoterat från våra investerare. Utan bedömer vi att det finns alltså uppsida, möjligheter till ökad värdering, då hänger vi kvar. Och vi hänger kvar i de bolag vi har börsnoterat till dags dato. Så det har vi all möjlighet att göra. Och låt oss ta lite diagnostik och medtechbolag också. Är det någonting som skiljer där i tänket? Det är ändå en annan verksamhet. Så att säga. Ja. Nu pratar ju exit-tänket från er ståndpunkt. Från vår ståndpunkt skulle jag säga att det skiljer sig hur man som venture-investerare approcherar diagnostik medtech respektive läkemedelsutveckling. För vi pratade tidigare om M&A, att något stort bolag köper det lilla bolaget. Så tror jag att man kan säga att det är betydligt vanligare att ett litet läkemedelsbolag som har någonting spännande på gång blir uppköpt i en relativt tidig fas. När det gäller diagnostik och medtech så är det vanligare att man blir uppköpt efter det att man har en kommersiell validering. Så att det skiljer sig rätt mycket. Och det får ju göra att vi som investerare tänker lite annorlunda, olika horisont.
Och vi har faktiskt lite olika kompetens hos investeraren om man ska sälja en medicinsk pryl eller ett läkemedel. Alltså, och jag kan säga så att vi fokuserar huvudsakligen på läkemedelsbiten. För att det krävs alltså, diagnostik och medicinsk teknik. Där krävs det väldigt mycket att du har marknads- och säljförmågan. Alltså att du har det tänket och kan det helt enkelt. Och vi kanske lite mer fokuserar på vetenskapen. Låt oss gå tillbaka till den rena läkemedelsutvecklingen här. Givet er kompetens i ett nätverk och så vidare. Vilka terapiområden nu, om vi pratar så, anser du vara mest intressant i bemärkelsen både kvantitativt och kvalitativt? Alltså antal projekt och kvalitet i projekt. Går det att säga någonting sånt? Ja, det är jättesvårt. Jag tänker så här att det finns ju ett område som är störst och det är cancer. Onkologi är jättestort. Och det drivs ju dels av framgångar i cancerbehandlingen. Det drivs av det medicinska behovet som alla är fullständigt väl medvetna om. Som också driver forskningsfinansieringen. Alltså det finns ju inget område som har så mycket pengar inom akademin som cancerforskning. Så att på något sätt så det är nästan som ett självspelande piano. Vi ser jättemycket som kommer inom cancer. Det gör ju också att konkurrensen blir väldigt, väldigt hård för tidiga cancerprojekt. Så att vi är exponerade, absolut. Vi har ett antal cancerbolag. Till den grad att i våra interna diskussioner så kan vi ibland säga nej, men nu har vi lite för mycket cancerbolag här. Vi måste titta på andra saker också. Och där är det jättesvårt att vara specifik och säga vi tittar på det området men inte det. Jag tycker ju att det som kallas alltså särläkemedel, orphan diseases, är oerhört spännande. Har vissa fördelar utvecklingsmässigt. Man kan åtminstone teoretiskt tänka sig lite att man har lite kortare och lite billigare utvecklingstider och så. Men jag trodde aldrig vi skulle investera i magsårsläkemedel efter Astra lanserade Losec och nästan löste problemet. Vi investerade här i våras i ett magsårsprojekt som vi tror jättemycket på och kanske kunna bli ännu bättre än Losec. Så att man ska aldrig säga aldrig. Vi har ett väldigt öppet sinne kring vad vi tittar på. Vi säger inte nej till någonting på grund av, alltså a priori, till någon indikation. Vi är villiga i alla indikationer liksom en chans och vrider och vänder på det innan vi tackar nej på grund av den. Har man bara en bra lösning på ett problem så sjukdomarna är ju fortfarande problem och de är liksom i ganska liten utsträckning helt lösta. Så att finns det någon som har en riktigt klurig idé så då lyssnar vi. Jag har haft förmånen att titta igenom er oerhört intressanta portfölj av bolag. Vi hinner ju inte gå igenom nu alla, men om du i alla fall bara kort skulle beröra dem. Låt oss välja ut de som ligger närmast börsintroduktion. Om du tar ut 1-2 av dem, bara kort. Vad sysslar de med? Jag tror att det är viktigt för investerarna att veta, för de kommer ju vara här publikt relativt snart. Jag kan börja med de som har blivit noterade lite kort. Och det är 2 bolag. Väldigt kul och bevisar vår tes. Om vi tar Galecto Biotech är ett bolag som baserar sig på svensk forskning från Lund. Inkorporerat i Danmark. Vi växte till fas 2. Noterade på Nasdaq New York. De håller på med något som heter lungfibros i första hand. Räknar med data i vår. Och lungfibros är en sån här hemsk sjukdom. Du får diagnos, du är som jag, du är en äldre medelålders man. Du får diagnos och inom 5 år så är alla döda. Så det är nästan som cancer fast det inte just är cancer. Den är hemsk. Lyckas vi där, fantastiskt. Det andra bolaget heter IO Biotech, danskt bolag. Forskning från Köpenhamns universitet. Noterat på Nasdaq New York. Jobbar med cancervacciner mot malignt melanom, ni vet hudcancer och från solen.
gör nu en fas 3-prövning över världen faktiskt. Och nästa bolag är nog det här som kommer noteras, och det kommer nog noteras i Sverige. Där vi ligger liksom i startgroparna. Det är det här magsorsbolaget som jag pratade om. Där vi är en av flera så att säga, institutionella ägare som har gått in. Och förmodligen, det här är ju market permitting som det heter. Det är inte bara så att man ska vilja göra en börsintroduktion. Det ska också vara så att det finns någon där som är villig att köpa. Just nu så känns det väl inte jätte attraktivt. Men under 23 är planen att göra en notering där. Så att sen vad har vi? Ja, sen dröjer det nog lite innan vi noterar något. Men det är som sagt oerhört intressant to tap into your brain. Och jag tror att för publika investerare är enormt viktigt att veta vad som rör sig tidigare. Och att det finns professionalitet och att det finns mycket innovation och att det tas om hand och att det liksom får blomma upp sen publikt när det är dags. Så att, stort tack Magnus, jag ber om ursäkt för tekniska problem, men jag tror att det fungerade väl. Vi kommer göra så att vi skickar ut Magnus presentation om Air Ventures så att den kommer finnas tillgänglig. Stort tack Magnus. Tack Peter. Och bara som en sista kommentar till det du sa så tänker jag att vi är ju liksom en del i ett ekosystem och en värdekedja där vi drar igång de som investerar på den publika marknaden, vilket vi faktiskt inte får göra. Så det är en annan del av den här kedjan och ekosystemet. Så att vi behövs allihopa. Tack. Tack.
Hej och välkomna tillbaka till Erik Penser Banks Healthcare-dag. Vi ska gå vidare i vår agenda och som då är fåtöljintervjuer. Och nästa bolag som jag ska prata med är Initiator Pharma. Men vi kommer göra intervjun på engelska, so I shift to English now. Very welcome, Klaus Elsborg Olesen, CEO Initiator Pharma. Could you start off with a short presentation of the company? For sure, Ken, Klaus, and thank you very much for inviting me. So Initiator Pharma is a company that is dedicated to develop innovative drugs within significant unmet medical needs in patients, within the peripheral and the central nervous system. Right now we have 2 programs in erectile dysfunction, 2015 and 2018, and they represent, paradigm-changing treatments of men that are neither non-responsive to the current therapy or cannot tolerate the current therapy. In addition to that, we are developing a 2015 compound also in neuropathic pain. We had some really strong preclinical data on that, and now we are actually with a phase 1 that we completed in a healthy volunteer pain study. We showed that there is also a utility of this compound in the pain setting, providing relief to patients. So you can say in summary, what are we? What kind of company are we? We are a company that are at the clinical stage. We use our specific knowledge within these monoamine modulations to advance therapies to for patients in need, and thereby creating value to the company and to the shareholders of the company of Initiator Pharma. And if we could go even further, what makes Initiator an unique investment? You can say one of the things that is in pharma industry, where we know there's a lot of risks. So you can say that the more you know about what you do, the more likely you are of succeeding in the clinic. So you can say when we evaluate projects and also what we have done with the current assets, we look at things. Is it a target that is known? We target the monoamines, the modulation. That is something that's been proven for many years. That is something you can do. There's also been proven that some of the compounds that have been doing it have a bad profile, but here we have something that's very unique with our compounds. Also, we are targeting indications where we know there's a direct link between the modulations of the monoamines and also providing relief both in ED, so in erectile dysfunction, also in the pain setting. So you can say that's a significant de-risking of the company, that we are working with something that we understand quite well, that we know the biology behind, and we know how it translates into the human setting. In addition to that, we are working with compounds that are very safe. We have shown that we can administrate them in a good manner, both in our phase 1 and our phase 2 studies now in many patients and volunteers. And we can see there's good utility. So for that, there's a significant de-risking of the company as a whole. And as you mentioned, you have your pipeline consists of so-called monoamine reuptake inhibitors. Why is this drug class particularly interesting? Yeah, it's as I mentioned, it's interesting because monoamines are important in many functions. It's important in emotion, it's important in sexual functions, some sort of specific sorts of memory, and also mood and so on. So here we know again that monoamines plays a really important role, and they have been used for many years for treating depression and also pain actually. But we know that a lot of the compounds that have been developed have focused on serotonin as their only component. And we can say we are developing the second generation of compounds where we have a different profile. We are still reuptake inhibitors, but we are focused more on dopamine, where dopamine has some really good effects in both in pain and also in the sexual dysfunction space that we are working in. Yeah, and your pipeline, it's sort of in-licensed products or compounds, or you have acquired them. What kind of work do you do before you are moving them further into the clinical development? Yeah, so you can say that the first thing we do, and we can use the asset now we have under evaluation, the option agreement we have for phase 2-3 ready asset. So we are looking again at these 4 cornerstones. Do we know the target? Do we have a molecule that we can safe administrate? Do we know the biology? Is there either clinical proof that this target will work, or do we have an animal model that is very translational, so we know it will work over there? Then is there a commercial potential in the current indication one is evaluating? And then also what's really important for us is that we can actually demonstrate that in what we call within a modest timeline and for a modest investment. So meaning we can set up a clinical trial where we can generate a proof of concept and generate efficacy data showing that actually we are moving the needle with this compound, because this is where we create the value. That's actually going in and saying this drug is doing something in this indication. That's where there's a significant inflection point in drug development.
So that's what kind of what we evaluate things on when we do it, and so you can say all that we do before we take it to the clinic, because in the clinic it gets much more expensive, and a lot of the other things are a lot of paperwork, reading journals, reading old clinical trials, and that we can do at a much lower cost than just running trials. And I mean, your focus on monoamine targeted drugs. Is there other companies out there that also share your interest in this class? Yeah, there's many, and you can say there's actually you can say a local company here in Stockholm, IR Lab, is also focused on monoamines, and you can say they work actually within the same pathway, dopamine. They have a different approach. You can say that where we work with the reuptake inhibitors, they work with the receptor agonists. And they're advancing them in a little bit different indications we are. They're using them in Parkinson, the stability Parkinson, and they actually made a really interesting deal with Ipsen on that as well. About a year and a half ago, actually on some of their data, $30 million up front, and I think $300 million in total for the whole program, and plus really significant royalties, low double-digit royalties. And I think that trial is going to read out, early next year, so it's good for them. But again, showing that monoamines have utility is actually still something that can be used for treatments of many things, and we are still just exploring what is it, because you can say that it works in depression, we know, but we also know there's a lot of side effects. About up to 80% of all women and men taking antidepressants have sexual dysfunctions, and you can say, well, what do you want to be depressed or have a sexual dysfunction? And actually, we can see that a lot of men actually refrain from taking their antidepressants because they don't want to have this side effect. So that's a problem that's not solved yet. So there's many things out there that we still can do within the monoamine space with a new wave of compounds that has a better, you can say, tolerability profile. And talking about sexual dysfunction, your most advanced program is in erectile dysfunction, and IPED 2015. You have a phase 2b study ongoing. Yeah. Could you give us a little more color about the program? Yeah, so you can say that we in the phase 2a we in the ED space, what we call organic ED. So this is what happens to men when we turn 40 and older. We get a gradual, physical impairment of delivering sufficient blood flow to the penile tissue upon stimulation. And here we can say that these patients, what we did in the first study, we took in moderate to severe ED patients, and we brought them in and we tested it with a RETI scan, showing them an erotic movie, and then we could see if it had any pharmacological effect of the compound. And that we have now transferred into, you can say, a more real-life setting. And the real-life setting is what we call an intercourse study. And it is a study that's designed that actually they go to the clinic 4 times and they get administered their drug, and then they can go home and have a sexual intercourse with their partner of choice. What we are doing here, instead of just looking at erection, we give them a questionnaire, which is one of the endpoints, pivotal endpoints, both in the registration of Viagra and Cialis back in the day, consisting of 15 questions that not only addresses can you get an erection, can you sustain it throughout the intercourse, but also asking very much to the circumstances around the intercourse. Did you feel aroused? Was there desire? Did you reach a climax? Did you ejaculate, or did you get to an orgasmic point? So these things are also important for the overall quality of the intercourse. Because again, what's really unique about the 2015 program is that we are strengthening the natural erection response. So you can say that a PD-5 inhibitor, Cialis and Viagra, they can only prolong an erection, but a lot of these men cannot get an erection. And with our compound, we actually stimulate the natural erection response upon stimulation. And when you then get the erection, of course, you should also have all these sensitizations of feeling aroused and having a desire and so on. They're really important parameters, and also why they are in the questionnaire. And maybe you could say how many patients does not respond well to PD-5? Yeah, so overall you can say that looking at the ED patients in general, about 30 to 35% do not respond to current therapies. If you look at, I would not say a sub-segment, because they sounds like they're small, but if you look for patients that also suffers from diabetes, it's more than 50% that do not respond to the current therapy. So you can say that there's quite a substantial number, because we actually right now it's estimated that it's probably more than 400 million men worldwide suffering from ED. We know that in the US and Europe, more than 20 million get prescriptions for ED drugs, and now we're actually getting some of the PD-5s are now over the counter, so you don't need a prescription anymore. And we can see there's an increasing use, so that maybe these numbers are not even representative for how many men is actually suffering from this.
And your ongoing phase 2b study, as you described, has been a little bit delayed, but you have done some modification. Maybe you can just... So we could see that, of course, what we always do, we don't know anything about the results coming out of trial, but we we can see in the trials what is the exclusion of men relying on. What parameters is actually showing? Do they have a too good a response? Then we don't want them in the trial because that's not what we're trying to develop. But if we can see, as I said, it is men that are 40 and older, and of course they are not super healthy. Some of them have other complications. They could be, overweight, and it could be diabetes. It could be also cardiovascular complications. And you can say in that space, we need to make sure that when we do the trial, we try to get as homogeneous population as possible, because then it's easier to compare the results across the 2 dose levels that we try in this to get a better understanding of how the compound works. However, if it comes to the restrictions are so tight that you are missing too many patients that are falling outside the inclusion criteria, then the trial takes too long. So this is a delicate balance. You want to make sure you don't it's not about just completing a trial. It's about getting the result that you really can rely on. And what we looked at, we could see some of the criteria that they did not fulfill. And we have asked the authorities if they will approve us loosening in them a little bit. And we have taken the position that before they have been approved, we are not going to talk about what it is, because maybe we only get some of them. When we get back from the authorities, we'll come back with that. It's been a little bit of a lengthy process. In the UK, they have been slow, so they have a backlog, and it's not only us, everybody else is sitting and waiting. But I'm pretty confident we'll get a positive answer on the majority of what we have suggested. And we have increased the compensation to the patient, and that's also helped for the recruitment of patients. Yeah, and your best estimate when we could expect top-line data? Yeah, so we came out with a press release saying we will finish the in-life phase in first half of next year. And then it takes a couple of months after the last patient is dosed. So, in best luck in the late summer, we will be able to come out with top line data. But of course, we don't have that as a deadline. We actually work as hard as we can. We would like to get the data before that, of course, and time will show how well the recruitment rates go. But there is a bit of time after completing the study, closing down the protocols, and then do all the statistical work. And if you have a positive readout from this phase 2b study, what would be the next step from your side? And does this phase 2b study support going into a pivotal trial? Yeah, you can say so. What we are doing right now is it's not what we are going to do. It is what we are doing, because we are very active on the organic ED trial. Not only on getting the data, but we are also out there scoping out who is the potential collaborators that we could work with. How do we position this in the market? Is this it's been more than 20 years since the last product was approved within the PD5, with the PD5. So, can we still get the same endpoints approved by the authorities? So, a lot of this stuff is ongoing, and looking at what could be the compensation for such a compound when you're going forward. So, reimbursement, sorry. So that is something that we are doing now in parallel. We have good dialogues with companies of both, medium to larger size on what they're expecting to see. And of course, we are trying to teach them a little bit, because most of the companies, they don't have experts in this one, because they kind of been retired, all those folks that worked in this space. So we're trying to bring them back and saying, this is what's important. It's really important. Look at the whole questionnaire, but there's also some of these sensitizations around the intercourse is really important. And we believe, and with the effect of targeting dopamines, that we will also increase these, not only the physical parts of erection, but also some of these sensitizations part. So that's work we're doing right now. We have a lot of interactions with the clinicians that works at the larger sexual centers, bring them on board, showing them some of the data, both in the preclinical, show them in what they did in the phase 1 and the phase 2A. And so we kind of start educating on that there's a new paradigm in town, and it's going to come, in a couple of quarters with data. And we are very positive, because we saw real efficacy in the phase 2A in a really small number of patients that was moderate to severe. And now we actually go into a setting where we believe there will be much more effect of the compound. So that's something that we are working on now. So not only are we looking at what is the development path going forward, how do we get this registered, this compound, but also who do we do it with, or who potentially could have an interest in doing this together with us.
Makes very much sense. And then we could move over to your other ED compound, IP2018. You also have an ongoing clinical study. But first, maybe you can just give us an introduction. What is psychogenic ED? Yeah, so that's so you can say that it has innocence on the same thing. It's still erectile dysfunction. However, the origin is very different. And as I mentioned in the beginning, we know that patients or men also suffering from depression, low self-esteem, anxiety, performance anxiety, and so on. They often have also an erectile dysfunction challenge and also depressed. Here, you can say that they are still fully capable of getting an erection, so the physical system is still working. You can deliver all the blood you need, but there's a psychogenic origin for this. Here, we are looking to see how can we actually both stimulate the natural erection response via the dopamine pathway, but also how can we, treat the underlying psychogenic origin of this. And this is why the compound 2018 has also a serotonin component. So again, cannibalizing or using the story that we know from the antidepressants, that increasing the serotonin levels is helpful for these things, but not so much that we don't bring up the dopamine at the same time. So we make sure we retain the sexual or the increase of the erection response in these patients. So it is a different group. It's a group that has, you can say, it's different because they can be very young and they can also be middle-aged men that are still healthy, but it is with a different background. So that's in this one we are doing a trial similar to the phase 2A we did for IP 2015. We are doing a triple crossover with the erotic movie stimulation and the Regiscan. And why it's a three-way crossover is that we run a placebo and then we run high and low dose levels of 2018. And this comes a little bit back to you can say the mechanism of action of the compound. We know that too much serotonin, I said that in the beginning, is not good for erection response either. So we want to make sure that in this study that we don't overshoot with the dosing. So we actually have a high or a normal dose and a much lower dose, making sure we get the best result coming out of this, and also for future studies. And this study you have almost all patients in. But what has been the challenge in recruiting patients? Yeah, so here it is a very different patient segment that we bring in. It's men that have ED but also suffer from a mild depression or low mood, as is referred to in the UK. And these patients are, of course, the way the phase 2A has been done is that you go in and you get mounted with an apparatus that can measure the erection of the penis, and then you are shown into a dark room and you're shown an erotic movie, and then you either have a placebo or an active before, and this creates some anxiety. You maybe feel that somebody's watching you because it is a dark room. So and as I said earlier on, anxiety is not good for the erection response. So we definitely know that this was also difficult to get patients to do that in the phase 2A in 2015, but it's been a bigger challenge in the 2018 study. So it's not an indication that slow recruitment, that there's not a lot of men out there suffering from this. There is many, and we get many interviews lined up. But when we come into how we'll be conducting the experiment, we actually have you can say a lot of patients say, nah, that's not for us. So again, it's been proven more difficult to do, and of course, part of the study have been run during COVID. And one thing that men that suffers from low mood or depression is very much in need of is conversation with a therapist or with people, and that's not really been possible in COVID. There's been a lot of restrictions there. So actually, I think that there's been also pushing that many of them, the men that maybe could have joined this trial, has kind of opted out. Yeah. Okay. But, just a quick question then. This drug, could this also be something for women? Yeah, so you can say that women and men are not completely identical, which is probably pretty obvious. Yeah. We normally say that men are easy to work with in the ED space because they are like rats, meaning that the biology that we see in the rats and the mice that we have used in the preclinical model is fully translatable. So what we see with the PD5 and other compounds that have worked on the erection is translatable. So it's easy. Whereas women, you can say, first of all, we have pre- and post-menopausal women. We also have the ribbon during the month.
And this is actually giving a lot of complications because it's a lot of hormones interacting in these spaces that are also playing a role in the, you can say, the sexual response. But overall, you can say that we know there is an unmet medical need in women. It's not something that is talked so much about. We see more now in the recent years that we've been more liberated to talk about this. But there's just as many women suffering from what we call FSDs, or female sexual dysfunction. And also, this covers a very broad term, because on the men it's easy to see if they do not have an erection. This is much more difficult with women, but it ranges from some women going from pain, dryness, that you can actually lubricate yourself out of, but then also, the lack of interest, desire is a big thing. So definitely there's a need. We would love to see if we could develop something in this space as well, but right now we're focused on trying to make sure that we show proof of concept for the men, but we are of course looking for opportunities that could bring us into the other space. Let's go to your third clinical program, IPTN 2021. If you could describe what you're doing there. Yeah, so as I said in the introduction, so the IPTN 21 is based on the IP 2015 compound. So when we acquired that, when 2015 is fully owned by us, when we acquired that asset, there was a data package showing that it had some effect in antidepressant models, but also had good effects in pain models compared to duloxetine, which was a drug developed by Eli Lilly that also worked in the pain setting, a good pain drug, but a pain drug that was mostly focused on serotonin and norepinephrine, and some of the side effects, blood pressure and other cardiovascular complications with these compounds. But they sold for $4 billion of that compound a year, $4 billion. So despite all these negative things, it also actually provided pain relief. So, but when we saw that this compound had the same profile, it was just as good, but with a very different, you can say, profile by having dopamine, a little bit of serotonin, and almost no norepinephrine. We thought, okay, this is odd. It's coming something that's very different from what we saw before. Can we show that this has utility in men? What we did then, we actually went back to and started looking in many clinical trials and results of these, trying to understand, does dopamine have an effect in some of these clinical trials in general in pain? And we saw that there is evidence of that. And that's also based on this research. We actually said we are going to go in with a program targeting in neuropathic pain, and we would like to exemplify a start out with trigeminal neuralgia, because that is an indication where there's an unmet need. We could actually really fast show, generate a proof of concept that we can provide relief in these patients. And also dopamine has shown to be an important pathway in providing pain relief in these. So, but before we go into patients, you can say that now going from an animal model, and then we needed to see what was the profile or utility of 2015 in the pain setting. And we opted to do a healthy volunteer pain challenge study. And this is a study where you enroll 24 healthy men, and then you induce pain. You can do this in many ways with UV burns and so on, but we chose to do capsaicin, which is the active ingredient in chili, and we injected it intradermally, and it's like a severe bee sting. And then you run a whole pain battery of tests on them, trying to look at how do they respond to different pains. So what we call hyperalgesia and allodynia, trying to understand what is the different responses here. And based on that, you can say that you get out a lot of data. It's not, you cannot say, oh, this is just going to work in this indication, but you get a good idea. What is the utility? How is the profile of the compound? How much PK, PD, how much drug levels do you need to have on board at certain times when you run the test? And what kind of sensitization do you get from the healthy volunteers in this? So we got out, they've completed that trial. We ran 2 doses of our 2015. We had a placebo, and then we used pregabalin. Pregabalin is a drug developed by Pfizer and approved in neuropathic pain. It does not work in trigeminal neuralgia. So it's a good compound to kind of benchmark. But not only does the model work, because it is a model that is run by many pharma companies, and you want to make sure you can kind of interpret the results. And we saw that it had really good utility. So we saw good efficacy of the compound compared to pregabalin. Pregabalin also works in this model, and that's good because we validated the model that way. But we could see that on allodynia, we reached the significant endpoints. And on hyperalgesia, we saw there was a dose-dependent effect, but we just kind of missed it on the 3rd digit that we saw the effect. Okay. And again, it's only 24 men.
And what's really important is that you can say, what's the downsides of running such a model? We believe, and we can see more and more evidence in the literature from the scientific community, that some of these neuropathic pains and chronic pains, we actually see that there's a plasticity of the brain, of the neurotransmitter, system. So there's actually a reduction of dopamine signaling in such patients. Okay. So of course we don't have that in the healthy volunteers. So you can say that going in and strengthening the dopamine will help more in patients that do not have the full reach of the system. So this is something that you can say it's new, not only to us, but the society or the science community in general, and especially in the pain setting. But we have shown the data that we generated in this to clinicians, both in Europe and the US, and they're very excited because they look at the curves and say, "Oh, you provide relief," and that's intentionally we show them that, and then we tell them the mechanism of action afterwards, and then they're like, "Okay, we knew that monoamines were important, but the dopamine one." So they're actually quite intrigued by this, and they all, they're all of the point that we know monoamines are good at providing pain relief, but there's so many side effects, and that's why it was really nice to coming out and having something with a safer or more tolerable profile. And this is exactly what we are doing with the IP 2015. So right now we are looking into, what is it we potentially could do in the pain indication? Is it only trigeminal neuralgia? Should we include one more pain indication? And what's the rationale for doing that? But of course, before we can do all that, we need to convert the 2015, that was an on-demand drug, an ED, to something we can dose chronically. So that's the process we're in right now. And that's why you're doing this pharmacokinetic. Yeah, we do the bioavailability study, and then we'll, Great. And you expect some data to emerge in Q1, I guess? No, so you can, so we hope to, so the bioavailability study is a fairly short study because we just started looking at, does the new, the optimized drug product that we have developed, does it, work the way the first 2015 did? And we'll expect to have results in Q1 of that. It's a fairly easy study, a small number of healthy volunteers in that one, so. And what could be the next step after that? Yeah, I think that, so what we'll do after that, then you would need to do a MAD study, so a multi-ascending dose, so we can give it chronically. And then in parallel to that, we are pushing really hard to, again, investigating, is it only trigeminal, or is there utility in other pain indications? So that's something that we are really looking at right now, trying to understand, where do we generate the right proof of concept? Because if money was unlimited, you would include many different indications. But we have to be smarter than just unlimited money. We keep a tight ship. We always done that. So that's the way we secure the company going forward. But we want to make sure we get something that delivers result for the money we invest. That sounds very good for the shareholders and good for everybody. And maybe we also could just talk a little bit about what the drug you are evaluating. I know you can't say that much, but maybe you can give us an update where you are and when we could expect some decision. Yeah. So the option that we signed for this phase 2/3 ready asset expires at the end of December. So now we say this is the end of this month. We are doing the last bit of work on this now, putting all the pieces together to take our final decision. So again, we're looking at the 4 criteria that I mentioned earlier when we are evaluating these assets. And one thing that was, of course, you can say that I kind of skipped maybe a little bit is commercially attractive. But that also means that, what is the patent positioning? How strong is it? Is it something we can, is it something we can defend? Because that is also going to ultimately, it's no point of getting to an endpoint and show registration of a drug, and then somebody else can just use it, a generic one or whatever, based on the same ideas, right? So that's something that we are working on, making sure that the patent is there, and also we're still looking at what is the right trial to do. And then I think what's really important, of course, how much is that going to cost the company ultimately, and is it worthwhile? So these are the decisions that's coming up, and we will be in a position to take that decision and come up with that in before the end of the option agreement. Okay. Yeah. Perfect. Looking forward to that. And maybe we could just step back to the company and give us a reminder about the team and what competences you have. Yeah, I'd be happy to. So you can say that we have always been a smaller team. So there's originally from the company we are about 6 people working in the company, but we actually use a good broad group of really experts in the fields that we need at the time, and it's something that we hire in. We want to hire the best.
And if we needed to hire them full time, that would be too expensive for a company like ours. So we actually have a good network of hiring the world-leading experts for running CMC and other things when we need that. But in the company, you can say that we're starting out with this CMO and slash CSO, who's both behind the science and also the medic that is involved in the clinical trial, is Ulf Simonsen. He's a professor of pharmacology at University of Aarhus. And he has a background in ED, so he's a really expert in understanding erectile dysfunction. He made some of the first animal models way back when he was a postdoc in Spain. So he is the key leader in these preclinical models. So he's the guy to go to, and his students and the people who's worked in his staff are very well invited speakers at the world's sexual dysfunction seminars and conferences worldwide. So he's a real capacity in this space. But he's a more than just in ED. Being a pharmacologist, he has this really strong background in understanding how drugs work, and also that's also why we're looking into the pain setting. So he's a really important part, both in you can say the research, making sure we do the right thing, but also translating that research into what do we do in the clinic. Then the person who's running the trials, and this is something that some companies that are running it now. At one point we had 3 ongoing clinical trials. We have 2 persons working on this that are full time working on this, and Michael is dedicated to doing this. Michael Thompson is running our trials both from the early start, from the preclinical development, the filing. That's him making sure we do conduct the trials the right way, and then we have all the drug product outside. He's responsible for that. He has more than 30 years of experience. He has an background. He was a global head of clinical pharmacology at Novo, was with Novartis, did his postdoc with the FDA in the US. So really, really strong capacity, and have been running many, many trials. So very much a hands-on. He used to be a hockey player in his youth, so maybe that a bit of a brute comes in sometimes, making sure we deliver. We have a window to do this, and of course gets frustrated when patients are not showing up and we cannot recruit. But that's our business, and we make sure we deliver in the business. Then we have myself. I'm also a co-founder, and then I have a research background. So I'm a structural biologist. Looked at a lot of understanding how transporters work, which we work with here. We also have Torgeir Våge, who's the CFO, an experienced biotech CFO, who's been with the company since the inception as well. So you say it's a really strong team. Most recently, we added Christine Guldberg. She came from Orphan Sign in Denmark, where she worked with a lot of orphan drugs indications, designing phase 2 trials. But what she's really good at as well is reaching out to KOLs, also key opinion leaders, patient organizations, making sure we get the feedback from the ones who's going to use these compounds at the end. And that is, when, in trigeminal neuralgia, in the ED space, needing to understand what is it we ultimately, which label is the winning label? What is it we make sure that says this drug is for this treatment at the end? And this is really important for the stage that we are in now, and it will help us in the business development going forward. So a really strong team, of course, supported by a strong management, board of directors. You saw Magnus Persson earlier today giving a presentation, but really seasoned people in the board as well. That's very good. And we are running out of time shortly, so maybe we just should sum this up. What should we look forward from Initiator Pharma in 2023? Yeah, what really excites me is that we're going to have 2 clinical trials reading out. First, we're going to have the 2018, first time it ever is going to show data in these mild depressed patients. We are really confident that we will show something, and we are super excited to help these men suffering from this. Then we're going to have the same thing in the organic one, changing the paradigm. So actually going in and saying, we are going to win a label, not only prolonging the erection, but actually we can induce it. And I think this will change the landscape of how you treat ED. And not only maybe for the non-responders, but just in general, if we can also show efficacy on strengthening the overall sensitization of this, would be a super strong label to get. So very excited about that. Of course, I'm also excited about advancing in the pain space, but there's still a bit of a footwork we need to do that before we start getting results out of inpatients. Okay. Yeah. Klaus, thank you so much. Yeah, thank you very much for all the questions. Thank you. Yeah. Tack.
Ja, hej och välkomna tillbaka till Erik Penser Banks Temadag Healthcare. Nu har vi äran att ta med oss Niklas Westerholm här från Egetis Therapeutics, VD. Välkommen Niklas. Tack så mycket. Fantastiskt kul att få vara här, Ludvig. Ja, kul att ha dig här också. Vi kan väl börja med att du berättar lite kort vad Egetis är för typ av bolag och vad ni sysslar med. Så, självklart. Så Egetis Therapeutics är ett bolag som fokuserar på utveckling av behandlingar mot sällsynta sjukdomar. Vi har idag 2 stycken tillgångar i sen fas, så vår fokus är senfas, klinisk läkemedelsutveckling, med ambitionen att kommersialisera våra tillgångar när de är på marknaden själva via en egen organisation i Europa och i USA. Så vår ledande kandidat heter Emcitate för behandlingen av MCT8-brist. Och sen har vi vår andra läkemedelskandidat som är Aladot för förebyggande av akut leverskada orsakat av paracetamolförgiftning. Just det. Om vi fokuserar först lite på Emcitate som är då er ledande kandidat som ni har kommit längst med. Och MCT8-brist. Kan du berätta lite om MCT8-brist? Vad är det här för typ av sjukdom? Jättebra fråga. Det är inte många som känner till den. Det är en extremt ovanlig sjukdom om vi börjar där. Det drabbar 1 av 70 000 pojkar eller män. Och MCT8-brist betyder egentligen att du har en mutation på en transportör av sköldkörtelhormon. Och vad det då innebär som sjukdom är att egentligen två aspekter. Det ena är att den här transportören som heter MCT8 är den vitala transportören av sköldkörtelhormonet T3 över blod-hjärnbarriären. Och avsaknad av en sån transportör innebär då att hjärnan inte får någon sköldkörtelhormon. Och det då orsakar att hjärnan inte utvecklas. Den andra delen, så det är 2 delar av sjukdomen. Den andra delen av sjukdomen är att även termostaten i kroppen som skickar signaler till sköldkörteln och producerar sköldkörtelhormon är också beroende av den här transportören. Vilket gör att termostaten inte känner av att det finns sköldkörtelhormon i kroppen och ber då sköldkörteln och producera mer sköldkörtelhormon. Så du har egentligen 2 sjukdomar än. Du har för lite sköldkörtelhormon i hjärnan och du då har för mycket sköldkörtelhormon i resten av kroppen som inte är beroende av den här transportören. Det vill säga hjärta-kärlsystemet, lever, njurar och även skelettet. Just det. Så det är en, som du säger, jätteovanlig sjukdom egentligen. Hur hittar man de här patienterna? Ja, det här är viktigt och jag kanske ska beskriva lite också om vad är det för symptom som patienterna får då. Så det ena är ju att komma tillbaka till hjärnan känner inte av eller får någon sköldkörtelhormon, så hjärnan utvecklas inte. Vilket då innebär att de här patienterna har en extremt liten förmåga neurokognitivt. Så även i vuxen ålder så har de till exempel endast 8% möjlighet att kunna sitta upp själva. Intellektuellt så är de som ett par månader gammal nyfött barn under hela sin livslängd. Så det är en del av sjukdomen. Den andra delen av sjukdomen är ju då du har för mycket sköldkörtelhormon i det perifera systemet som alltså hjärta-kärl och så vidare. Vilket då leder till att patienterna får högt blodtryck, hög puls, de går ner i vikt, de är extremt underviktiga. Och patienterna har endast en medellivslängd på 35 år. Där de flesta dör då av sudden cardiac death som det heter. Så hur hittar vi de här patienterna? Det som är intressant med den här sjukdomen, och den är ju väldigt allvarlig som alla förstår då, det är att de här patienterna föds normala och det är det som gör det hela komplext. De föds normala, normal vikt, normalt huvudomfång och så vidare. Så vid födseln är det väldigt svårt att identifiera de här patienterna. Utan de första symptomerna för de här patienterna är när de är 3, 4, 5, 6 månader gammal. När man då barnets föräldrar, men även läkare såklart sedan, ser att barnet inte utvecklas, så de börjar inte krypa, de börjar inte vända på huvudet och så vidare. Och där då jobbar vi väldigt mycket med sjukdomsmedvetenhet hos läkare.
Det här är en relativt ny sjukdom. Den här genen, transportören MC8, upptäcktes inte förrän 2004. Så det är endast en 20 år gammal sjukdom, vilket i läkemedelstermer är en relativt ny sjukdom. Utöver det så som sagt så föds de här barnen relativt normala. Så det i kombination med att också inte finns någon behandling på marknaden idag. Det är väldigt viktigt. Vi är den första, eller möjlighet att bli den första godkända behandling på marknaden. Gör att sjukdomsmedligheten är väldigt låg. Däremot kan man identifiera de här på ett relativt enkelt sätt och billigt sätt. Där man då gör enkelt talat en analys på blod. Där man tittar på sköldkörtelhormoner hos de här barnen. Och där tittar man på vad man kallar sköldkörtelhormonpanel, där man har någonting som heter T4, TSH och T3. Och T3 är den aktiva sköldkörtelhormonen. Och det är extremt högt. Så känner man till sjukdomen så är det lätt att identifiera de här barnen. Just det, för så är det väl generellt att om det inte finns någon behandling, då finns det liksom inte de här riktiga incitamenten kanske att diagnostisera. Precis. Och öka kännedom, för du kan ändå inte göra någonting. Precis så. Ja. Och kan du berätta lite om skillnaden i USA och Europa när det gäller att ta det här till marknad? Mm. Och där kanske jag tar ett steg tillbaka, Ludvig, om du ursäktar. För vi har kommit väldigt långt i vår kliniska utveckling, så läkemedlet är i så kallad fas 3, den sista delen av läkemedelsutvecklingen. Och där har vi ju sedan tidigare då väldigt, väldigt goda resultat från de kliniska studierna och ser effekter på de parametrar vi förväntar oss. Så vi har haft en första klinisk studie på 46 patienter i 9 länder som läste ut i 2018 och publicerades i 2019 i Lancet. Och där fokuserar vi på den ena delen av sjukdomen, så det vill säga för höga sköldkörtelhormonnivåer i det perifera systemet. Då. Och där såg vi att i princip alla patienter sänkte vi sköldkörtelhormonerna in till vad man kallar ett normalt område, normal range, det vill säga som människor som du och jag har. Och det då translerade till jättebra förbättringar på de kardiovaskulära parametrarna, det vill säga lägre blodtryck, lägre puls, högre vikt och så vidare. Och det är ju det här som är relaterat till sudden cardiac death då. Det vill säga att man teoretiskt skulle kunna öka livslängden på de här patienterna. Så den datan har vi. Och sen har vi haft en möjlighet då att publicera också vad vi kallar real world evidence data. Där vi under vårt namngivna patientprogram, som vi har också upp och snurrar, följde 67 patienter upp till 6 år. Där såg vi exakt samma effekter som vi såg i den första kliniska studien. Så slutsatsen vi kan dra då är att nu har vi från 2 olika oberoende källor av data visat samma effekt. Och därav gick vi till läkemedelsmyndigheterna i Europa och USA. Och vi börjar med Europa där vi hade ett så kallat pre-submission-möte. Man har ett möte innan man skickar in för ansökning och godkännande med den europeiska läkemedelsmyndigheten i december förra året. Och med positionen att vi har tillräckligt data för att skicka in för godkännande. Och den europeiska läkemedelsmyndigheten höll med oss. Vilket är ju fantastiskt. Vi sitter redan alltså för Europa och inskickar godkännande på all klinisk data som behövs. Så det vill säga risken är ju substantiellt reducerad gällande Europa. Och där ser vi då ett inskick till den europeiska läkemedelsmyndigheten i början på, eller första halvåret ska jag säga, nästa år. Och varför vi inte har skickat in än där, det är för att Europa behöver ha ett komplett paket, som man säger när man skickar in till läkemedelsmyndigheten. Och paketet för en dossier består av klinisk data, den har vi redan. Non-clin-data, djurstudier och så vidare, safety, den har vi också. Men man behöver också ha tillräckligt med data som en del av en modul gällande tillverkning av produkt och stabilitetsdata. Och eftersom vi var så positiva i utfallet med myndigheten i Europa, det vill säga accelererade tiden till marknaden, eller för inskick i alla fall, så måste vi vänta då på vad man kallar mognad av stabilitetsdata. Det är bara en tidskomponent. En månad är en månad. Va? Man måste ha ett antal månaders mognad av stabilitetsdata innan man kan skicka in. Och det har vi i början på nästa år för ett inskick i första halvåret nästa år. För USA ser det lite annorlunda ut. Vi hade också en väldigt positiva diskussioner med USA under hösten förra året och tidig vår det här året.
Där de också såg att den data vi har genererat då på normalisering av sköldkörtelhormonnivåer i kroppen och de effekter på de kliniska parametrarna, alltså effekt på symptom, då, hjärt-kärlsymptom, var väldigt bra. Vad de begärde oss att göra i skillnad till den europeiska läkemedelsmyndigheten var att de vill att vi ska verifiera resultaten vi har sett, normalisering T3-nivåer endast, i en väldigt kort, liten, randomiserad, placebokontrollerad studie. 30 dagar, endast 16 patienter. Och orsaken för det är att den datan vi har genererat som man kallar en open label setting utan placebokontroll. Så den studien kommer starta väldigt snart, inom en månad skulle jag anta. Och där då, eftersom det är bara 16 patienter, 30 dagar, och det är 16 patienter som redan står på behandling. Så den primära källan där till patienter i den här studien kommer från vårt Managed Access-program eller namngivna patientprogram som vi också kallar. Och där förväntar vi oss då resultat i slutet av första halvåret nästa år, så låt oss säga kvartal 2, med då ett inskick till myndigheterna någon gång efter sommaren. Och det genererar ju då att vi har en godkännande i Europa och USA ungefär samtidigt. I USA har vi någonting som heter Fast Track Designation, vilket gör att då man kan reducera revideringstiden från myndigheterna till 6 månader i USA. Även fast vi skickar in den senare i USA så ser vi ett godkännande då på marknaden i första halvåret 2024. Men som jag sa då, med en väldigt stor sannolikhet baserat på situationen vi sitter i. Precis. Och det är ju en väldigt liten pivotal studie i USA, 16 patienter. Precis. Det känns ju otroligt liksom, generöst ändå för att vara en sån studie. Om vi går över lite mer kommersiellt då. Givet att det är så liksom, liten patientgrupp, hur kan det vara lönsamt att utveckla ett läkemedel hela vägen till marknad för en sån här liten patientgrupp? Och det är en jättebra fråga och det är faktiskt därav det är lönsamt, om vi bara ett enkelt svar, jag ska förklara varför. Det är också därav vi som företag har valt att fokusera på sällsynta sjukdomar och behandling för sådana. För att ett litet företag som oss då har svårt att tävla mot de stora multinationella företagen inom samma sjukdomsområden. Så tänker man på sällsynta sjukdomar och läkemedel mot dem så krävs det oftast färre patienter i kliniska studier. De är oftast kortare, vilket gör att både tiden och kostnaden till marknaden är lägre. Men det kommer också med 2 andra jätteviktiga komponenter. En högre sannolikhet att lyckas. Så tittar man på generell läkemedelsutveckling i vad man kallar icke särskilda läkemedel, så är det ungefär i snitt 50% som blir godkända från fas 3 eller från fas 3 till godkännande, alltså 50% som lyckas. Medan inom särläkemedelsområdet eller sällsynta sjukdomar är det nästan 80%. Så det är högre sannolikhet att lyckas. Det är kopplat då med vad man kallar premium price, så oftast då så är prisbilden på läkemedel mot sällsynta sjukdomar prisat högre, just för att det ska löna sig att investera i det. Så vi tror att det kommer vara väldigt lönsamt för oss att ta Emcitate till marknaden generellt. Just det. Och vad ser du att det kommer att vara de viktigaste faktorerna för att ni ska nå en kommersiell framgång? Är det just sjukdomsmedvetenhet som du var inne på tidigare, att man verkligen får upp ögonen i... Absolut, och där kan vi ju börja med, jag nämnde det lite tidigare under intervjun. Det är ju att vi har idag våra kliniska studier och program som fortlöper, men vi har också ungefär 170 patienter under det här paraplyet, Managed Access, namngivna patientlicensprogrammet och så vidare. Och det är ju en väldigt bra bas att stå på. Det har vi ju sett att där har egentligen antalet patienter under det här programmet har ökat med över 50% på bara ett år. Och varför gör det? Jo, men det är ju för att vi är ute bland annat som bolag och pratar väldigt mycket om sjukdomsmedvetenheten, försöker identifiera fler patienter. För det är ju en viktig komponent i en lyckad lansering. Och då ska man också tänka sig där namngivna patienter. Vad gör det? Jo, det hjälper oss. Dels så verifierar det ju verkligen att det finns ett stort medicinskt behov för de här patienterna. Det verifierar också att läkare har intresse att förskriva Emcitate som behandling fast det inte är godkänd då, till de här patienterna.
Men 3, man får också tänka sig att vid en kommersialisering, så låt oss säga att det fortsätter att öka exponentiellt som det har gjort de senaste kvartalen, så kanske vi har en 250 patienter under det här paraplyt, varav den största delen då är i Europa och USA. Det betyder att de här patienterna också kommer gå från ett namngivet program till så kallade kommersiella patienter. Så vår kommersialisering kommer ju inte heller starta på noll. Va? Och det är också en väldigt viktigt från vårt perspektiv. Men ja, det är egentligen 2 områden vi fokuserar väldigt mycket på idag. Eftersom vi håller på att bygga upp stegvis en kommersiell infrastruktur inför en lansering redan 2024, så är det ju sjukdomsmedvetenhet och patientidentifiering som vi jobbar väldigt hårt med. Utbilda läkare, pediatriska neurologer, pediatriska endokrinologer som är oftast de läkare som ser de här barnen först, både diagnostisera och sen kommer förskriva. Vi jobbar väldigt hårt med att vara ute på kongresser och prata med liksom bredare perspektivet, men med fokus på de här typerna av läkare. Och sen den andra området är ju market access och prisbilden och se till att man får en så kallad reimbursement. Det är väldigt viktigt för oss i det bolag och vår filosofi vi har, att vi ska se till att så många patienter som möjligt får tillgång till det här och att det blir ersatt av respektive lands ersättningsorgan då. Så där jobbar vi med att få en bättre ökad förståelse för kostnad av sjukdomen, hur mycket tid och effort föräldrar och andra caregivers lägger ner på de här stackars patienterna, barnen då, och så vidare, för att bygga en bra rational när vi då kommer till vid ett godkännande och ska diskutera pris, va? Och kunna säga att det här är vad vi bidrar med till samhället med den här behandlingen. Just det. För om vi stannar lite på named patient basis-programmet som just är väldigt spännande just för att patienterna får det här idag trots att det inte är godkänt. Vad skulle du säga är sannolikheten att ni lyckas konvertera majoriteten av de här till liksom patienten ni får betalt för? För du nämner att det skulle kunna vara 250 när ni får godkännande, givet att man ser den tillväxttakt ni har sett historiskt. Precis. Liksom, hur enkelt tror du den processen är att... Ja, själva processen är ju enkelt. Sen är det en TIC-komponent på det. Så att när produkten väl är godkänd, då får man inte lagmässigt tillhandahålla produkt fortsatt under det här namngivna licensprogrammet eller compassionate use eller early access-program som det kallas. Så det finns tydliga regler runt att du får inte tillhandahålla det på det sättet. Sen är det ju då en fråga, hur lång tid tar det för att få ett godkänt och förhandlat pris i respektive land? Det är ju en annan sak. Va? Vi ska ju se till att under den här tiden att patienterna givetvis får behandling. Och där kan man ju säga att i USA går det väldigt kvickt. Det är egentligen, vi pratar en månad. Samma sak i Tyskland. Också en väldigt snabb process med etablera pris och reimbursement, ersättning då. Så att inte familjer ska betala out of pocket. Sen finns det länder i Europa som tar lite längre tid tyvärr. Sverige är ett av dem. Det kan ta 6, 7, 8 månader. England är också ett sånt land som det tar lite längre. Så det är väldigt varierande. Men vi ser att över en relativt kort tidsperiod kommer ju alla de här patienterna, om det nu är 250 eller mer vad det nu är, komma över till en kommersiell försäljning. Just det. Jag tänkte att vi kunde prata lite om Aladote. Absolut. Vi har ju en annan läkemedelskandidat. Kan du berätta lite kort om det här? Vad det är för kandidat och vad den har visat att den kan göra, så att säga. Precis. Så Aladote är ju för förebyggande av akut leverskada som orsakas av paracetamolförgiftning i Sverige under namnet Alvedon till exempel. Och som alla känner till så är Alvedon ett av de mest använda läkemedlen i hela världen. Det här är också det klassas som orphan drug eftersom patientpopulationen är relativt liten. Men drivet då av att användningen av Alvedon eller paracetamol är så hög, så är det också relativt många fall av förgiftningar. Det vill säga överdoseringar av Alvedon eller paracetamol. Ett exempel där i Sverige så var det mer än 3000 samtal till Giftinformationscentralen bara förra året. I England eller UK, om jag använder det uttrycket, det är kanske ett bättre uttryck, så var det mer än 105 000 patienter under ett år, 2018,
som kom till sjukhuset på grund av trolig överdosering. Va? Så det är ett relativt stort problem. Minsta toxiska dos för paracetamol i vuxna är bara 7,5 gram. Så då kan man ju kalibrera det tillbaka. Att köper du en ask Alvedon på apoteket räcker det att ta halva i princip den asken så kan man bli förgiftad av det här. Så där finns det en produkt på marknaden redan idag. Skillnad mot Emcitate finns ingen produkt på marknaden, ingen produkt i klinisk utveckling. Gällande Aladot och paracetamolförgiftning finns det en produkt på marknaden som heter acetylcystein, kallas NAC. Den har funnits sedan 70-talet. Det är en bra behandling. Men vad den gör är att för patienter som kommer in sent till sjukhuset, och sent här är definierat som mer än 8 timmar efter själva överdoseringen, så fungerar inte den här behandlingen. Och det är där vi ser Aladot då, som en tilläggsbehandling för de här patienterna som kommer in sent. Det är 25% av alla patienter som kommer till sjukhus kommer in efter 8 timmar av överdosering. Så en relativt stor patientpopulation där. Så där ser vi, och där har vi sett då indikationer på bra effekt i vår första kliniska studie som konkluderades i 2018 och resultaten också publicerades 2019. Där att i kombination med acetylcystein då, så för de patienter som kommer in sent, så ser vi att vi kan reducera vad det heter diagnostiseringen av leverskadade ALT-värdena i de patienterna. Så det är någonting vi ska vidare studera då i en pivotal studie, registreringsgrundande studie, som förväntas starta i början på nästa år och som kommer vara uppe och snurra fram till ungefär slutet 2024. Just det. För problemet då att NAC det ger bra effekt fram till 8 timmar då. Men sen då skulle man behöva något ytterligare. Precis. Då förlorar det sin effekt. Och jag kanske kan kalibrera hur allvarligt det här är då, om sjukdomsförloppet går för långt. Så igen, 105 000 som kom till sjukhus i UK bara för det här per år. Av dem så var det faktiskt över 300 som dog på grund av paracetamolförgiftning. Och det är ju hemskt. Va? Oftast, speciellt i norra Europa, så är det unga flickor som faktiskt ser det som ett skrik på hjälp och överdoserar medvetet Alvedon. Så det är ju väldigt hemskt från det perspektivet. Och där tror vi att vi kan göra nytta för patienter. Just det. Om man skulle, det kanske är svårt i och för sig, men om man skulle liksom jämföra de här två projekten och ställa liksom vad tycker du att man som investerare ska fokusera på just nu? Vad är det som liksom... Det är en jättebra fråga. Ja. Det är egentligen frågan, vad fokuserar vi som bolag på, såklart. Och det är Emcitate. Det är ju ingen diskussion där internt. Men vi har inte obegränsade resurser. Biotechbolag har väldigt sällan det. Va? Så om man tänker vad vi lägger våran kraft och tid i största delen, så är det ju utvecklingen av Emcitate, se till att Emcitate blir godkänt och vi kan kommersialisera det. Va? Aladot försöker vi också driva vidare, såklart, men behöver vi prioritera och vad vi lägger mesta resurser, och då både människor och dollar här, så är det Emcitate. Och dels för att det är ett väldigt attraktivt kommersiellt möjlighet, men det är ju den som är närmast marknaden. Så när vi har en ambition att bygga ett hållbart bolag över tid, måste vi börja med att få vår första produkt på marknaden som kan generera avkastning, som vi sen då kan återinvestera ytterligare assets. Precis. Om man tänker då liksom de här två kandidaterna, finns det några kommersiella liksom överlapp mellan de här? Är det liksom någon typ av att ni kan lägga det här under samma tak, så att säga? Ja, men vi kommer ju lägga det under samma kommersiella organisation, såklart. Sen är det olika föreskrivare av de här läkemedlen. Jag nämnde ju att det är pediatriska neurologer, pediatriska endokrinologer. De är ju sjukhusbaserade. Alla klottar ju mer behandling i akutmottagningar eller i intensivvård, såklart. För de kommer ju nog väldigt, väldigt hög risk för leverskada och kanske även dödsfall. Så att det är klart att det finns vissa synergier, men inte 1-1, utan vi kommer ju ha en organisation som jobbar med market access och så vidare, det här bredare perspektivet innan launch. Där kan vi ju använda samma personal som vi har idag, men själva sjukhusbesök och så vidare kanske vi behöver titta på en differentiering. Dock måste man även säga det att vi planerar ju att lansera Emcitate med en väldigt liten kommersiell ångest. Jag tror inte jag nämnde det, men vid lansering redan 2024 så ser vi inte en organisation större än ungefär 50 personer. Där vi har 20 för både USA och Europa. Va? Där vi har 20-25 personer i USA och 20-25 personer i Europa.
Och det ser vi som fullt rimligt baserat på att jag menar, det är ett extremt högt medicinskt behov. Det finns ingen behandling på marknaden. Förskrivarna är inte så många per land, det vill säga pediatriska endokrinologer och pediatriska neurologer i Europa per land är en handfull. Va? Så att det behövs inte investeras i en enorm salesstyrka som man kanske tittar på för traditionella läkemedel. Och lite samma sak är det med Aladot, att om man tänker kommersialisering av Aladot så finns det är väldigt protokolldrivet där. Så idag har ju giftinformationscentralen, om vi tar så här, de har ju tydliga standards. Om det kommer in en patient med paracetamolförgiftning ska den behandlas så här, så här och så här. Va? Och det handlar ju om för oss då att vara på de guidelinesen från giftinformationscentralen. Och sen kanske givetvis då vara ute och prata, men kan inte väldigt frekvent med sjukhusen. Just det. Bra, jag tänker vi börjar runda av snart, men vi kan väl avsluta med att du bara berättar om vad som är mest intressant nu i närtid. Vad investerare ska kika efter. Du nämnde start av fas 3-studien i USA till exempel med MCT. Vad har vi mer? Jag menar, för att summera var vi står så ser jag personligen här som ett väldigt, väldigt intressant case. Vi har kommit väldigt, väldigt långt i läkemedelsutvecklingen, vilket betyder att vi har ju passerat de mestadels av alla risker som finns. Så vi ser ut som en väldigt hög sannolikhet att komma till marknaden redan 2024. Det som är viktigt då kanske att notera vad man ska hålla utkik på, det ena är ju de mer hårda parametrarna som du nämnde, det vill säga start av den här studien för ett USA-godkännande, resultaten från den studien, men också då Europa där vi inte är beroende av ytterligare klinisk data, så sen själva inskicket till läkemedelsmyndigheterna första året nästa år. Och givetvis sen då efter resultat från USA-studien inskick där till myndigheterna efter sommaren. Så det är väl vad man ser i närtid. Sen finns det ju lite mer mjuka komponenter så som det här namngivna licensförskrivna patientprogrammet, hur ser det liksom patientflödet är där, hur jobbar vi med sjukdomsmedvetenhet och så vidare och generera data till den här Global Value dossier som behöver för access and pricing and reimbursement. Det är lite mer mjuka komponenter, men det är så vi prioriterar inom företaget. Just det. Bra, tack så mycket för att du ville komma hit. Stort tack. Att ha dig här. Ja, tack.
Hej och välkomna till Erik Penser Banks Healthcare-dag 1 december. Jag heter Claes Palin och jag är aktieanalytiker här på banken och har fokus mot life science och hälsovårdsbolag. Nästa bolag på agendan, det är Spago Nanomedical och vi har med oss vd som jag ska samtala med. Mats Hansen, välkommen hit Mats. Tack så mycket. Du kanske kan börja med att göra en kortare introduktion av Spago Nanomedical. Det ska jag göra. Spago Nanomedical är ett bolag i klinisk utvecklingsfas. Vi har en patenterad nanomedicinsk plattformsteknologi som vi kan använda för precisionsdiagnostik och precisionsbehandling mot cancer och andra allvarliga sjukdomar. Vårt första projekt, Spagopix, ger oss en klinisk validering av den här plattformsteknologin och öppnar upp för att vi ska kunna göra en avriskad utveckling med Temadag som är vårt läkemedelsprojekt mot cancer. Och vi finns i Lund och vi är listade på Nasdaq First North. Vad skiljer, ni håller på med nanomedicin. Vad är det för skillnader egentligen att utveckla nanoläkemedel mot att utveckla små molekyler eller för den delen stora molekyler? Det är ingen jättestor skillnad i själva utvecklingsvägen. Det som skiljer är ju kompositionen på själva materialet och tillverkningsprocesser och sådana här saker. Men utvecklingsmässigt är det i stort sett samma. Och vad har ni för kompetenser i er organisation idag? Ja, vi är en organisation på ungefär 16-17 personer. Väldigt hög utbildningsnivå på alla. Vi har kemister, vi har analytiska kemister, vi har biokemister, vi har biologer. De flesta av dem med doktorsgrad. Så att vi har en hög utbildningsnivå och en blandad, ska jag säga, skara personal som täcker liksom alla relevanta delar av utvecklingskedjan eller utvecklingsbitarna. Du känner att det har det som behövs för nu när ni flyttar fram positionerna lite hela tiden? Det har vi och vi har ju visat att vi med den organisationen kan ta projekt in i klinisk prövningsfas, alltså in i människa. Så att det har vi definitivt. Sen är det ju på sikt såklart så att man vill förstärka här och där, men i stort sett ja. Gemensamt för bägge era projekt det är att det bygger på något som heter EPR-effekten. Du kanske kan ge en liten övergripande beskrivning vad det är? Det kan jag absolut. EPR-effekten eller Enhanced Permeability and Retention som det står för är en fysiologisk princip eller ett fysiologiskt fenomen kanske man ska kalla det som uppstår i snabbväxande cancertumörer och vissa andra vävnader också. Som bygger på att kapillärnätverket av blodkärl som försörjer de här växande tumörerna med näringsämnen är oorganiserade, de är fulla med hål och de är läckiga. Vilket gör att man kan designa molekyler, eller i vårt fall partiklar då, som på ett sätt som gör att de läcker ut selektivt i just den vävnaden i tumörerna. Och det finns ju en del små molekyler som vad kan vi säga? Jag vet inte det svenska ordet, men typ använder den mekanismen som en del i sin mekanism. Men ser du några andra rena konkurrenter som har precis samma inriktning som ni har? Jag skulle säga nanomedicinfältet är ju inte nytt. Det har ju funnits under ett par, 3 decennier nu och man har jobbat med olika typer att utnyttja det här EPR-effekten på olika sätt. Sen är det ju nog så att alla typer av större molekyler utnyttjar det här fenomenet för att ta sig till tumörerna. Så att det här är inte unikt för nanomedicin i sig. Nej. Men jag tror att nanomedicinfältet specifikt har förändrats på det sättet att man började väldigt mycket med att använda nanopartiklar för att bära andra typer av läkemedel till tumörerna. Som ett sätt att få ner, alltså få en förbättrad biverkningsprofil och sådär. Det har väl skett med blandad framgång kan man säga. Men det vi jobbar med är ju funktionella partiklar där partiklarna i sig gör det vi vill att de ska göra. Och det tror jag är ett lite nyare sätt att tänka på nanomedicin. Att
det räcker med att partiklarna landar i tumörerna och så händer det som vi vill ska hända. Just det. Och det ni vill ska hända i det ena fallet är att avdöda cancerceller och i det andra lysa upp dem i princip, om man ska kortfattat. Ert diagnostikprojekt eller Spagopix är ju pågående i slutfasen av fas 1. Berätta lite om det. Ja, men Spagopix bygger just på den här principen att vi har partiklar som innehåller mangan som är ett utmärkt kontrastmedel för att använda inom MR-imaging eller MR-bildtagning. Och det har vi tagit in i bröstcancerpatienter. Vi har visat att det ansamlas selektivt i bröstcancertumörerna. Och vi har fått väldigt fina bilder med det här kontrastmedlet. Så den kliniska prövningen håller vi nu på att avsluta för att kunna ta nästa steg med projektet. Men vad det gör mer än att visa att Spagopix fungerar och att det ger fin kontrast, det är ju faktiskt att det validerar vår teknologi. Vi har visat att vi kan bygga de här partiklarna, vi kan producera dem, vi kan ta dem in i människor med en god säkerhet och vi kan få dem att landa i tumörerna. Så att det här öppnar ju för användning som läkemedel också i nästa steg. Just det. Och ni har som sagt en del klinisk data redan och det är lite ledande att fråga hur nöjda är ni? Levde det upp till förväntningarna? Nej, men de målsättningar vi hade med den här första studien i bröstcancer, de har vi ju nått. Vi har visat en säkerhet som är acceptabel. Vi har visat att vi kan få bilder. Så att vi är absolut nöjda. Ni har även sett vissa bilder i bukspottkörtelcancer. Ja, vi har sett bilder i bukspottkörteln, eller rättare sagt vi har sett att vi har fått en bra kontrast i bukspottkörteln, vilket kan vara viktigt också, för det saknas idag bra kontrastmedel för att titta på just det organet. Just det. Så det är något som finns på vår radar också. Och det här projektet, är det ett som ni är intresserade av att hitta en partner till? Ja, men det är det ju. Nu har vi ju ett diagnostikprojekt med Spagopix och vi har ett läkemedelsprojekt med Temadag. Och utvecklingsmässigt så ser det, och inte minst kommersiellt, så ser det lite olika ut för de här projekten. Och vi har valt att försöka hitta ett hem för Spagopix-projektet för att optimera utvecklingsvägen där. Och sikta på det vi är bra på att göra, nämligen att ta in projekt i tidig klinisk fas med Temadag. Så att, vad får ni för feedback med den datan ni har genererat? Ja, men vi får stort intresse för bilderna är bra, det är nog alla överens om. Jag tror det vi också får feedback om är kring positionering, hur man positionerar ett sånt här kontrastmedel som Spagopix i en bransch som är vana att använda kontrastmedel till allt möjligt. Så att det handlar om ett lite ändring av mindset hos nuvarande aktörer för att hitta liksom rätt setting för ett sånt här projekt. Men vi är en bit på väg med de diskussionerna. Så att, och hur är deras intresse för kontrastmedel just mot cancertumörer? Jag tror personligen att det här är något som ökar. MR har ju funnits länge såklart. Kontrastmedlen som finns på marknaden idag har funnits länge. Vilket gör att innovationshöjden i fältet har ju inte varit särskilt hög det senaste decenniet. Även om det nu har kommit ut nya kontrastmedel så är de baserade på exakt samma princip som tidigare. Men vad det gör är att det sätter ljuset på MR som metod och vi ser ju också att MR som metod ökar i världen. Och vi kan bara ta exempel hemma från Skåne då att vi ser ju nu att sjukvården har kvar sina MR-apparater samtidigt är det sånt tryck så att man nu tar in privata och externa aktörer också för att göra MR. Så att det är ju en metod som erbjuder många fördelar. Den är inte baserad på strålning. Den ger en väldigt hög upplösning i bilderna på organ och sådär. Så att
det finns många fördelar. Så jag tror att MR kommer att utvecklas åt det hållet som vi ser. Alltså mer precision i bilderna. Och om man leker lite med tanken då, oavsett vem som skulle ta det här projektet vidare, vad krävs det för studier tror ni för att det här skulle kunna kommersialiseras? Kan man tänka sig begränsade studiepopulationer? Det beror ju helt och hållet på vilka endpoints myndigheterna vill se och det beror i sin tur på vilken setting och i vilken sjukdom man väljer att gå. Det är det här jag menar med positionering. Här jobbar vi nu med att hitta en väg fram som är så optimerad som möjligt för och samtidigt i en indikation som är tillräckligt kommersiellt intressant och där det finns ett stort medicinskt behov. Så att det finns vägar, det är jag övertygad om. Mycket intressant. Och något annat som också kanske är än mer intressant, det är ju ert terapeutiska program, Temadag. Vad är det för någonting? Temadag bygger på samma plattformsteknologi som Spagopix, det vill säga optimerade funktionella nanopartiklar som tar sig till tumörerna med hjälp av fysiologisk targeting då, via den här EPR-effekten. Och Temadag, istället för att bära på mangan som Spagopix gör så har vi här en radioisotop, lutetium 177, som i sig är kliniskt validerad och som redan används för behandling av cancer. Och den sätter vi i våra partiklar som sen kan ta sig till tumörerna och där kan man då stråla tumörerna inifrån kroppen. Just det. Och ni är ju i förberedelse för att starta en fas 1-studie. Står ni där nu? Ja, vi håller på med produktion framförallt, det är vårt fokus. Och såklart förberedelser för att skicka in ansökan om klinisk prövning. Och det är långt framskridet så att vi siktar på att komma igång med den här prövningen under början av nästa år. Att man en radioaktiv partikel, är det något som ställer högre krav på den prekliniska dokumentationen? Nej, inte på dokumentationen i sig. Alltså den följer gängse regelverk så att säga. Men däremot så är ju radioaktivitet i sig knöligare att hantera rent logistiskt. Det är ju ingen tvekan om. Där har vi ju jobbat ganska länge med att försöka förenkla den processen så mycket som möjligt så att inmärkningen av partiklarna, eller rättare sagt hopkopplingen av isotopen av partiklarna sker på sjukhusen lokalt och så går det direkt in i patient. Så att man inte behöver skicka saker kors och tvärs över världen. Och vilka skulle kunna hantera det på ett sjukhus? Det gör det som man kallar för nuklearmedicinska avdelningar eller nuklearmedicinska farmacienheter på sjukhusen. Och det finns ju redan idag, det är den typen av enheter som hanterar PET-imaging till exempel eller andra typer av radioaktiva substanser. Vad skulle du säga är, bortsett från radioaktiviteten, är de stora skillnaderna mellan Spagopix och Temadag? Du menar kompositionsmässigt? Ja, vad har behövt göra för skillnader för att man ska kunna få en terapeutisk produkt istället för... Ja, just det. Och då, den stora skillnaden som är enklast att beskriva är kanske storleken på partiklarna. Spagopix är mindre partiklar. Det är för att vi vill ha en snabbare omsättning i kroppen av dem helt enkelt. Och de ska in i tumören och sen ska de ut snabbt igen. Med Temadag så vill vi ha lite större partiklar för att de ska cirkulera längre och det har att göra med halveringstiden på isotopen i sig så att man matchar så att säga tiden i kroppen med halveringstiden och ger partiklarna möjlighet att ansamlas i tillräcklig mängd i tumörerna för att de ska få en terapeutisk verkan. Och du nämnde lite om det här att det är viktigt att det ska gå att bereda produkten på ett enkelt sätt. Men hur är det själva produktionsmässigt? Det här är ju inte gängse molekyler som man stöter på så ofta. Hur pass skalbar tror du att den här är? Nej, men det här är ju skalbart. Dels har vi ju visat att vi kan skala upp produktionen i våra egna labb. Och det har vi också gjort för de regulatoriska djurstudierna. Där producerade vi materialet själv i större skala. Och sen har vi också visat med Spagopix inte minst att vi kunde göra det i större skala även hos externa tillverkare.
Så att det är fullt möjligt och de processerna finns på plats idag. Mycket bra. Och som sagt, ni är på väg in i klinisk fas. Kan du berätta hur den kliniska studien kommer att se ut? Ja, det är då tänkt som det man kallar för en fas 1/2A-studie. Det vill säga en fas 1-studie som övergår och blir en tidig fas 2-studie kan man säga. Och anledningen till det är ju att vi så tidigt som möjligt vill kunna visa tecken på proof of concept. Det vill säga att vi kan påverka tumören hos olika grupper av patienter. Så att fas 1-delen kommer att handla om att identifiera en dos som är rimlig och som vi tror är terapeutisk. Och såklart att dokumentera säkerhet för patienterna. Medan fas 2A-delen kommer att handla om att i specifika grupper av patienter med vissa typer av cancer, låt säga ett kolorektalcancer och äggstockscancer och kanske någon till, ge oss en signal på var det här skulle kunna passa bäst. Just det. Och rätta mig om jag har fel, men ni kommer även kunna använda en typ imaging-metod för att kunna se på att de tas upp i tumören, era partiklar, redan kanske i fas 1-studien. Precis. Det är ju fördelen med att jobba med radioaktivitet, att det ger möjlighet att ta bilder med olika metoder. Så att det kommer vi att göra. SPECT är en sån metod till exempel som man kan använda. Du har pratat exempelvis tidigare lyft fram att du tycker äggstockscancer skulle kunna vara en väldigt intressant indikation för tumorad. Vad är det som gör den extra intressant? Ja, men det är flera skäl. Ett skäl är ju naturligtvis att det finns ett stort medicinskt behov för nya preparat. Det här är en patientgrupp som inte har så många behandlingsalternativ idag. Mm. Ett annat skäl är att den här EPR-effekten, alltså så att säga, vår targeting-mekanism är väl dokumenterad i äggstockscancer. Och ett tredje skäl kan vara att det är en möjlighet kan ge en möjlighet för orphan drug-status, alltså särläkemedelsstatus hos myndigheterna. Mm-hmm. Och det i sig skulle kunna ge vissa fördelar under utvecklingen. Och jag tänker lite cancerbehandling är ofta kombinationer. Och hur resonerar du kring det och vad tror du är möjligt med en molekyl som Tumorad att kombinera andra behandlingar med? Jag tycker det är ett superspännande fält och jag tror det finns stora möjligheter att kombinera just den här typen av terapi som Tumorad är. En radionuklidterapi som ansamlas i tumörer selektivt inuti kroppen som gör att man även kan komma åt metastaser med radioaktivitet. Det är ju välkänt att radioaktivitet kan öppna upp tumörer för andra typer av läkemedel. Det är också välkänt i vissa fall att andra läkemedel kan öppna upp för och göra tumörer mer känsliga för radioaktiv strålning. Så att här finns alla möjligheter att kombinera och det kan gälla både cellgifter, det kan gälla immunterapi och det kan gälla andra typer av cancerterapier. Mm. Vad ser du för risker att med EPR-effekten och läckighet vid tumörceller vad ser du för risker för biverkningar till er produkt? Ja, men det är klart att det finns risker för biverkningar. Tumorad-projektet handlar i mångt och mycket om att hitta balansen mellan att få strålningen till tumörerna och att undvika att få för mycket strålning till andra organ. Och då är det framförallt lever och benmärg kanske som man är bekymrad över. Mm. Det vi har sett i djuren hittills är ju att vi har den balansen. Vi har en rimlig balans mellan strålning till tumör och strålning till andra ställen. Men det är ju naturligtvis en av de stora frågorna för fas 1-studien här att titta på det. Titta på biodistributionen och se var hamnar strålningen någonstans. Och just i den här fas 1-delen kommer man behöva vara extra varsam utav den anledningen i själva doseskaleringen?
Varje cancerläkemedel följer sin egen så att säga väg, men vi börjar på låga nivåer, självklart, och sen trappar vi upp. Och vi gör det på ett sätt med så kallad adaptiv design, så att vi kan gå lite fortare fram så länge vi inte ser några tecken på bieffekter, och ser vi tecken på bieffekter så stannar vi upp och gör några fler patienter innan vi går vidare. Vad tror du kommer kunna presentera för alla oss på utsidan under den här studien? Kanske under redan fas 1-delen, just eftersom ni gör en del imaging också. Kommer vi få se löpande rapportering från er, eller så kommer vi vänta tills hela fas 1-delen är klar? Nej, men jag tror att man ska alltid vara försiktig med att dra slutsatser för tidigt. Så att en väldigt löpande rapportering kan jag nog inte utlova. Men däremot så finns det ju möjlighet att kommentera just kring bilder till exempel. Vad vi ser kring distributionen, och såklart ge löpande uppdateringar om hur studien fortskrider. Så att det vågar jag nog lova. Ja, men det ser vi fram emot. Ja. Och en annan fråga om det här området är att det är ju jätteintressant verkligen, tycker jag. Och dessutom har vi fått se att det är bekräftat ifrån både investerare och stora läkemedelsbolag med mycket affärer och stora finansieringsrunder. Dock med lite olika inriktningar på radionukleidterapier. Men hur är läget där ute när man träffar olika bolag? Det är en kanske lite svår fråga att svara på. Låt mig omformulera den. Hur upplever du själva intresset kring radionukleidbehandlingar? Ja, men jag tycker man säger att det är ett växande fält. Vi ser ganska många projekt i tidig fas, både från mindre bolag och från större bolag som Bayer och Novartis och så vidare. Och jag tror att den senaste tidens framgångar, framförallt kanske för Novartis inom det här fältet, gör ju såklart att det blir en ökad uppmärksamhet och ett ökat intresse. Nu vet man att lutetium-177 är en bra isotop att jobba med kliniskt, och att den har en god effekt. Bara en sån sak gör ju att det släpper lite spärrar, och då kommer det efterföljare. Så att jag tycker man ser ett ökat intresse på det sättet att vi ser fler tidiga projekt i det här. Hur tänker ni själva då in-house, så när man jobbar i prekliniskt med molekyler med exempelvis olika kombinationsmöjligheter? För redan där kan man ju börja så att säga skapa eller öppna upp för intresse. Man kan se vad tittar du på? Gör ni någonting inom prekliniken för olika kombinationer? Ja, men det gör vi. Vi har försök pågående just nu i en cancermodell för äggstockscancer. Vi tittar mycket på ytterligare möjligheter, framförallt inom kombinationsterapier, för att lite grann öppna upp naturligtvis för samarbeten och visa på terapeutisk potential utöver Tumorad ensamt, men också för att förstå mer om vilka typer av kombinationer är det som kan vara intressanta, och i vilken typ av indikationer kan det vara intressant. Och du har redan nämnt äggstockscancer och varit lite inne på kolorektalcancer också. Hur bred är potentialen, skulle du säga, för Tumorad? Ja, men det finns ett antal cancrar där EPR-effekten är välbeskriven kliniskt, alltså i människa. Och de är ju naturligtvis tänkbara mål för oss, eller målindikationer. Sen som alltid inom cancer, framförallt i indikationer där det redan finns många behandlingar att tillgå, så får man försöka hitta sin nisch och definiera liksom patientpopulationen. Det här görs ju löpande och kanske framförallt i senare faser, men det är här kombinationsmöjligheterna kommer in också. Kan vi visa i preklinik att här finns det möjligheter, då kan det också öppna för så att säga en bredare utvecklingsväg för framåt. Just storleken på partikeln, hur mycket är det relevant egentligen för just EPR-effekten och olika indikationer? Eller är det
någonting som inte är... Den är ju absolut relevant i hur effektiv targeting vi får. Det är ju hela idén med det vi jobbar med. Den bygger ju på det att vi ska kunna designa partiklar som är så precis optimerade för att hamna i tumörerna. Och så ska de ha alla andra egenskaper som krävs också. Att de ska vara otoxiska och de ska kunna bära på i vårt fall radioaktivitet och sådär. Så den är väldigt viktig. När det kommer till skillnader mellan olika cancer så tror jag det är en betydligt svårare fråga. Det har sagts att EPR-effekten är heterogen i patienter mellan cancertyper. Vi ser inte det så här långt i de bröstcancerpatienter vi har tittat på. Vi har konsistent så att säga, bra kontrast och ansamling av partiklar. Så att det där får nog framtiden svara lite grann på. Men vi ser inte det som en stor risk, så kan jag säga. Men hur ser du på möjligheten att utveckla projektet med just en imaging-del där man försöker identifiera patienter just för att undvika heterogeniteten inom indikationer för att sen behandla dem? Är det någon väg som du tror skulle kunna vara görbar på sikt? Det tror jag är helt självklart och det ligger ju också helt i linje med det här med personaliserad behandling och så vidare. Att kan man identifiera biomarkörer eller som i det här fallet imaging-markörer som kan välja ut de patienter som är troliga att svara på behandlingen, så är det klart att man ska göra det. Och det är också en sån sak som vi tittar noga på. Men du tror, skulle det till och med kunna vara någonting man får på sin label? Det kan det säkert vara. Det är nog inte nödvändigt. Alltså, om det är så att man kan visa en väldigt god effekt i liksom alla möjliga cancerpatienter, då är ju inte behovet lika stort. Men absolut, det öppnar ju också för att man skulle kunna sälja 2 produkter om man har en imaging agent och ett läkemedel i ett paket. Och hur resonerar ni kring hitta en partner för Spagopix eller Temadag, sorry. Och lite ska man se det här äggstockscancerspåret som ett sätt att potentiellt kunna driva det hela vägen så att man liksom kan säkerställa en utveckling av programmet även för ett mindre bolag? Ja, men en av anledningarna till att vi fokuserar just på äggstockscancer är ju för att kunna dra upp så att säga, utvecklingsvägen hela vägen in i mål. Sen måste ju alla bolag av vår typ vara lite opportunistiska när det kommer till möjligheten att finansiera sig hela vägen och att bygga en organisation inte minst. För att det här, ju längre projekten kommer in i klinisk utveckling desto större krav ställer det på organisationen och det är en annan typ av organisation som krävs. Så att vi försöker vara öppna på den punkten än. Sen är det klart att vi söker ju aktivt samarbetspartners och vi på sikt hittar ett hem för Temadag hos ett större läkemedelsbolag också som ett första spår. Just det. Men när du säger aktivt, är det att man är ute och presenterar projektet eller är det att ni försöker gå ännu ett steg längre för att verkligen signalera att det här är öppet för licensiering? Nej, men vi är först, nu är ju Temadag ganska tidigt skede fortfarande och vi har ju alltid sagt att vårt mål är i första läget är att ta projekten in i klinik och visa på tidig proof of concept kliniskt så att säga. Och målet med det är ju såklart att hitta en partner baserat på liksom rimliga kliniska data som har tillräckligt värde för att man ska kunna göra en deal. För det är ju inte så att vi heller vill släppa det här till vilket pris som helst utan vi vill ju optimera både för projektet och för aktieägarna. Ja, och på tal om finansiering, hur är läget?
Ja, men vi tog ju in pengar i somras så att vi har pengar i kassan just nu, vilket ju känns skönt under de här marknadsomständigheterna. Vi siktar på att i alla fall genomföra fas 1-delen med prövningen med Temadag. Och om vi blickar in i just i 2023 och kanske bortom det, vad är det för nyhetsflöde vi kan förvänta oss ifrån Spago? Ja, men det handlar ju om olika kliniska milestones, både faktiskt på Spago Pix och på Temadag framför allt. Och sen har vi de här prekliniska försöken som pågår och som kan öppna upp andra vägar inom då kombinationsterapier till exempel. Så att det blir ju automatiskt så att när projekten går in i klinik att det börjar hända lite mer, intresset kanske går upp lite mer i omvärlden och sådär. Så att jag ser fram emot att kunna hålla alla uppdaterade. Ja, kommer ni vara med på några större konferenser nästa år? Du menar vetenskapliga konferenser? Ja, det utgår jag från att vi kommer vara. Absolut, som vi brukar vara. Ja, jättekul. Tack så jättemycket Mats. Tack så mycket.
Hej och välkomna tillbaka till Erik Penser Banks temadag, Life Science. Nu har vi Henrik Nittmar här i Fysisk uppenbarelse som ska presentera Coreline Biomedical. Välkommen. Tack. Kan du inleda med att bara berätta lite om vad Coreline sysslar med? Absolut. Coreline försöker ju hjälpa patienter att minska risken för att få blodproppar i anslutning till implantat eller transplantation. Medicintekniska implantat. Och det gör vi ju via en egenutvecklad teknologi som vi kallar Coreline Heparin Conjugate, som är egentligen ett sätt att modifiera ett läkemedel. Ett antitumörbart läkemedel som heter heparin på ytor. Så på det viset så jobbar vi då med våra kunders implantat, medicinskt tekniska implantat, eller då levande vävnad i form av transplantation och njura. Så det är de två huvudgrenarna som vi håller på med. Just det, och inom medicinteknik där ni är verksamma, där har ni avtal med 3 kunder. Kan du berätta lite om vad businessen är i de här avtalen så att säga? Ja, men det är jättebra fråga. Alltså, affärsmodellen här är ju att komma ut till marknaden genom att vara en underleverantör till kunder. Så att vår marknad är egentligen medicintekniska producenter av produkter så att säga. Så de är produktägare medan vi tillför vår teknologi. COC-teknologin eller COS då, som den heter när den sitter på en medicinteknisk implantat. 3 kunder. Cardium är en av de kunder vi har diskuterat och Cardium är ett kanadensiskt bolag som håller på med ablationsterapi, och ablation är så att man behandlar hjärtarytmi med en kateterbaserad terapi. Och de tillverkar kateten, men för att man inte ska få blodproppar då när man använder den här kateten så tillför vi vår yta på kateterspetsen så att säga. För den går in i hjärtat och bränner av nervtrådar vid lungvenerna för att häva de här arytmierna. Så det är det som vi gör där. Och med Cardium så har vi ett licensavtal så att de köper rättigheten att använda vår teknologi. Vi skickar då kritiska reagenser som är vår coatingprocess då, som vi tillverkar i Uppsala. Skickar vi till Kanada och de gör själva coatingen på plats i Kanada. Sen har vi avtal med ett annat bolag, ett amerikanskt bolag i Kalifornien som heter Imperative Care. Imperative Care är ett specialistbolag för att behandla egentligen stroke, alltså blodproppar i hjärnan. Eller att man får en aneurysm, alltså en utvidgning i hjärnans kärlträd. De har 2 produkter på marknaden idag som egentligen accesskatetrar för att ta bort sådana här blodproppar i hjärnan. De jobbar vi inte med. Vi jobbar med en ny produkt som Imperative håller på att utveckla som är ett implantat för att behandla den typen av åkommor. Och båda de här 2 bolagen är väldigt goda exempel på medelstora bolag, någonstans mellan 250-400 anställda. Välfinansierade bolag. Cardium tog precis in $115 miljoner. Imperative tog in $260 miljoner för att just stödja utvecklingen av de produkterna som vi håller på med. Sen har vi ett tredje bolag som vi inte har namngivit där vi har Termsheet, också ett amerikanskt bolag. De håller på med venös insufficiens, alltså egentligen då venösa ben så har man hört talas om för diabetespatienter och liknande. Man har alltså svårt att pumpa upp blodet från benområdena. Och då kan man hjälpa den typen av funktion. Det ofta beror det på att de klaffar som vi har i venerna har slutat att fungera, de som vi har nativt så att säga. Och då kan man göra ett implantat som ersätter den funktionen. Och det är det som det bolaget som vi håller på att jobba med där arbetar med. Vi får återkomma när vi får namnge dem. Vi har inte kommit så långt i den avtalsdiskussionen. Det är de 3 huvudavtalen. Sen så jobbar vi med ett antal andra bolag också i lite tidigare fas för att bygga pipeline. Just det. Så det ni gör egentligen är att era produkter coatar då de här så att de ska accepteras bättre i kroppen? Då, exakt. Det är det genomgående temat. Ja, men precis. Det är det genomgående. Alltså vi har den här grundteknologin och sen så kan vi modifiera ytorna. Och i det här fallet är det att modifiera ytorna på de här implantaten. Det är helt rätt. Sen kan vi jobba med, det finns ju andra produkter där man har blodkontakt, alltså extrakorporal cirkulation, alltså hjärt-lungmaskinen när man ska operera hjärtat på patienter till exempel. Då ersätter man ju liksom pumpfunktionen i hjärtat med en extern pump. Och då flödar ju blodet, patientens blod genom den här kretsen. Och då vill man ju undvika den typen av kontaktinitierad inflammation och blodklottning. Då. Så det är också ett exempel på applikationer som man kan använda vår yta inom det. Just det. Och de här produkterna som nu har avtal kring, är det här liksom helt nya produkter eller finns de här produkterna på marknaden redan och sen ska ni lägga till den här coatingen? Eller hur, liksom, för det skiljer lite i riskprofil då kan jag tänka mig. Ja, precis. Det finns ju 2 huvudsakliga vägar att gå regulatoriskt. Om man tar den amerikanska marknaden som är den största så är det ett gott exempel. Antingen så finns det en produkt på marknaden som är precis likadan som den produkt man utvecklar.
och då i vårt fall innehar en sån här heparinyta också. Då kallas det 510K. Då är det en enklare väg till marknaden regulatoriskt. Man behöver inte göra en fullständig klinisk studie till exempel. I det andra fallet så är det antingen helt nya produkter eller produkter där det inte finns en heparinyta på. Då blir det då en full PMA som det heter då, att man får göra en full klinisk studie då. Liknande då egentligen kliniska studier i läkemedelsutveckling, fast inte lika stora, det är inte lika många faser. Man gör en pivotal studie kan man säga. Och i vårt fall så söker vi ju innovativa produkter. Vi siktar ju på att få ett högt värde ut för vår produkt. Och det innebär att vi tittar på nischprodukter som är väldigt innovativa. Så i alla de fallen som vi har tecknat avtal om så är det då nya produkter på marknaden där man behöver göra de här pivotala studierna. Just det. Och kan du berätta lite om, för det här är ju väldigt lukrativa avtal. Det är ju, ni har ju 2 modeller som du kanske kan berätta lite mer om. Ja, men precis. Och liksom lönsamheten på de här och vad faktiskt potentialen bara på de här 3 som ni nu har ingått är. Så man får en känsla för liksom precis. De 3 avtalen som vi har ingått har vi ju kommunicerat att det finns en potential på 135 miljoner kronor. Och om något så är det i så fall i underkant då, så att vi har inte tagit i. Och sen så vad det gäller lönsamheten i kontrakten och sen lönsamheten på marknaden generellt kan man titta på benchmark. Det finns ju ett svenskt bolag som vi har som benchmark som heter Temadag som gör en väldigt liknande yta som våra, alltså har samma prestanda. Alltså. Och de har ju liksom traditionellt sett haft mer än 60% marginal på sista raden. Och vi siktar ju på det också naturligtvis. Och det är ju det vi får ihop i våra kontrakt. För det gäller att välja då den applikation som kan ge det värdet. Man kan inte sätta en sån här heparinyta på vad som helst, även om det skulle ha en nyttoeffekt på en produkt. Utan det måste vara en produkt som är nischad och som kostar mycket, som ger mycket nytta för patienten. Och då kan man också få ut mycket värde för COS-ytan och vår teknologi. Så det är de här 3 avtalen som vi har skrivit med den här potentialen. Men vår mål vill ju absolut att addera till den här potentialen. Så att vi ser ju ingen direkt stopp i våra möjligheter framåt. Just det. Och kan du säga någonting om hur långt de här har? För nu väntar ni på ett regulatoriskt godkännande. Och man kan ju anta att ni börjar att de här börjar närma sig det givet att man ser att era intäkter växer på fint. Att det blir en större aktivitet. Men de har nu inte nått ett godkännande. Men kan du säga någonting om när det här är i tid? Ja. När kan man tänka? Ja, vi är i den situationen att vi är ju som katten på råttan och råttan på repet. Vi kan inte egentligen säga någonting som våra kunder inte har kommunicerat. För det är ju konfidentialitetsavtal som vi skriver med dem och det gör man av konkurrensskäl. De vill ju inte säga hur långt de har kommit i förhållande till sina konkurrenter. Men vi kan ju dock säga, och det kan man ju få en indikation som investerare och intresserad av det här bolaget, hur långt våra kunder har kommit genom att kommunicera vad de har sagt. Och då har vi då kommunicerat att Cardium har ju startat kliniska studier i Tjeckien och Kanada. Och de har också fortsatt att utökat antalet patienter i Tjeckien. Och det tyder ju på att det går bra i Tjeckien. Då, så som den slutsatsen bör man ju kunna dra som allmänintresserad. Och sen får man sen dra själva slutsatsen hur långt det är kvar därifrån. Då. Det kan vi inte kommunicera kring. Vi har inte kommunicerat någonting kring Imperative, hur långt de har kommit. För det har de själva inte sagt någonting om heller. Men som du säger, aktiviteten ökar. Vi ser ju att omsättningen ökar. Omsättningen kommer ju från de här utvecklingsprojekten. Alla produkterna är ju för kommersiell fas. Så att det är ju ett sätt att som utomstående försöka följa var vi är någonstans i förhållande till våra kunder och vad de är i förhållande till sin kommersiella plan. Så att vi återkommer med så mycket information vi kan så fort vi kan naturligtvis. Men vi kan inte avslöja sånt som vi inte får säga enligt avtal. Nej, jag förstår. Finns det någon form av löptid på de här kontrakterna så att ni har sagt att det här pågår fram till 20XX? Ja, men precis. I Cardium-fallet så har vi ett 5-årsavtal som vi skrivit med dem. Och sen så förnyas det efterhand som produktens livslängd fortsätter. Så att det är 5-årsperioder då. Nu är vi inne i en 5-årsperiod som börjar löpa i 2020. Vad det gäller Imperative så är vi ett utvecklingskontrakt där fortfarande. Och det utvecklingskontraktet sträcker sig bara fram till sista mars nästa år. Och så där behöver det förnyas då. Och det får vi återkomma i den frågan så att säga när de förnyelsen görs. Så att det slutliga licensavtalet där måste ju skrivas. Och då blir det, alltså, traditionellt sett i den här branschen så skriver man en väldigt långa avtal. 10 år är inget ovanligt och det är det vi troligtvis kommer att sikta på. Just det. Och ni har hintat om att ni är i diskussioner med ytterligare
potentiella partners då. Vad är det liksom i de här diskussionerna, vad är det som är viktigt för er att få till? Liksom, varför, om man säger liksom, varför har de inte stängt sen? Är det för att ni vill ha en viss typ av avtal eller liksom? Ja. De där vi är i tid, alltså först måste man ju genom en feasibility-fas och komma in i en verifierings- och valideringsfas med kunderna. Det är då man skriver de här licensavtalen. Så att vi är ju i en tidigare fas rent tekniskt utvecklingsmässigt med de här, vi har pratat om 5 till 7 bolag förutom de 3 vi har avtal med. Så att det är ju en sak, vi måste komma vidare i den tekniska utvecklingen till en viss stadium av färdigställande. Sen så vad det gäller vilka kunder vi vill jobba med då. Vi söker kunder inom 3 nischområden då, där vi kan få ut värdet av vår teknologi. Och det är antingen det neurovaskulära området, alltså hjärta, kärl, hjärtats olika typer av reparationer i hjärtat och implantat i hjärtat. Och sen så perifert vaskulärt, alltså där man har små kärl med lägre flöden helt enkelt. Det kan också vara vissa specifika organ som har lågflödesområde. För där har man problem, men man måste också säga att man måste finnas ett värde i teknologin då. Tillräckligt stor marknad så att vi kan få ut, vi siktar på att få 5-10% i avgift från våra kunder eller kostnad för vår teknologi. Jämfört då med kanske snittet i branschen som ligger någonstans mellan 1 och 7-8%. Så att vi ligger i det absolut högre spannet då. För att vi anser att vår teknologi är en högvärdig, högpresterande teknologi. Just det. Men då måste också välja rätt nisch. Så det är det vi vill få ut det. Vi vill få ut också en kund som är välfinansierad som kan driva de här produkterna in till en kommersialisering. Men som också fokuserar på de här produkterna. Vi vill helst, alltså även om alla vill jobba med de största bolagen så är jag inte säker på att det är helt rätt för Kolan. Vi har varit i relationer med bolag som Medtronic och liknande, men de har ju en portföljstrategi som gör att vi inte riktigt kan förutse vad som händer framtiden med just vårt projekt. För det kan väljas bort av andra skäl som inte har med vår teknik eller vår prestanda att göra. Man blir väl inte liksom lika viktig heller i deras pipeline och då kanske det ligger på iset. Det är bra uttryckt. Vi vill vara viktiga i deras pipeline och så är det med Imperative. De har ett antal produkter men vi är en jätteviktig del av deras utvecklingsportfölj. Cardim har en produkt. Det är den där vi är så att säga. De måste lyckas med den. Då finns det verkligen skin in the game liksom, verkligen. De kan inte bara välja bort och ta en helt ny. De har inte de alternativen, den portföljstrategin som de större bolagen har. Så det passar oss bättre i detta läget då. Sen så kanske vi efterhand som vi utvecklas och intäktsströmmen och lönsamheten liksom kommer in i bolaget, då kan vi kanske resonera lite annorlunda. Men just nu så passar det oss bra. Så det är det lite grann vi siktar på vad det gäller nya avtal. Jag fattar. Och ni har det är väl väldigt skalbart också, speciellt om ni kör den här royalty-modellen, alltså att ni skeppar reagenser och så vidare så att de kan göra det in-house. Det kan ni väl ha väldigt många olika sådana avtal antar jag? Absolut, det kan vi ha. Jag menar, om man tittar på vilken typ av insats vi gör i Cardin-fallet kontra Imperative. Jag har ju 2 olika modeller. Imperative så är det ju service coating-upplägg. Plockar vi ju in den produkt som de utvecklar till oss och coatar den i Uppsala. Sen skickar vi över den tillbaka till Imperative för vidare behandling, sterilisering och distribution. Så är det ju mycket mer insats som vi gör i och med att vi då kvalificerar hela coatingprocessen och produktionsutrustning hos oss vad det gäller Imperative. Jämfört med Cardium där de har lagt upp eller utvecklat coatingprocessen och kvalificerat den. Så jag håller med dem. Ju mer licensavtal vi har desto fler avtal kan vi ha igång. Men omsättningen, då blir det så att marginalen ökar men omsättningen minskar för vi får en mindre del av värdet. Och vi får lite sämre kontroll över tekniken och prissättningen också, inte minst. För att om vi tar hem produkter, då har vi mycket närmare relation med kunden. Då förstår vi deras affär bättre och vi kan prissätta mer effektivt. Det vill säga få ut maximalt värde av vår coatingprodukt. Precis. Och det finns ju x antal spelare som håller på just med coating och heparin-coating också. Va? Ja, det finns 5-6 spelare i världen. Ja. Vad är anledningen till att man väljer just er? För ni har ju ändå fått de här bra avtalen. Vad är det som skiljer er från de andra så att säga? Men det så typiskt så sker ju, alltså våra kunder är ju väldigt strukturerade när de väljer en yta. Det första som händer är att de plockar ju in exemplar och testar helt enkelt. Man testar coatningen, jämför vår coatning med andra konkurrenters lösningar. Och så tar man framförallt den som är bäst lämpad. Och då är det man tittar vad det gäller bäst lämpad så är det i första hand vilken antitrombotisk funktion den har. Hur mycket hämmar man den trombotiska reaktionen på ytan. Så det är det första. Där är vi
Tittar man på alla jämförelser vi gör så har vi den bästa prestandan tillsammans med Cameda. Det är liksom samma basteknologi kan man säga, eller samma funktionssätt. Så att där känner vi oss väldigt trygga. Sen så måste det ha en massa andra egenskaper. Det måste vara, till exempel, det ska inte förändra geometrin på det implantat som man har. Så det måste vara en tunn, liten yta. Vår yta är 100 nanometer, alltså det är otroligt tunna ytor som vi jobbar med. Så det är en stor fördel. Det gör ju också att den blir flexibel. Alltså, vissa implantat expanderas ju ut i kärlväggen och så. Då måste ytan kunna följa med utan att spricka. Alltså att durabiliteten, mekanisk hållfasthet och så, det är också grundkrav. För att ytan får inte läcka ut, liksom, utan den bygger på att den sitter kvar så länge som funktionen behövs. Så att det är en kombination av krav. Men där det viktigaste är absolut funktion, alltså antitebotisk funktion. Och där ligger vi i topp. Så är det bara. Precis. Och ni har presenterat en väldigt fin liksom, försäljning nu i Q3-rapporten som ni släppte i förra veckan. Ja, i fredags. Ja, i fredags. Med en rejäl försäljningsökning i det här kvartalet. Vad är försäljningen driven av? Är det just en ökad aktivitet eller är det några liksom engångseffekter i det här? Det är framförallt den ökade aktiviteten generellt sett. Och det var ju ändå, det innefattar också juli månad. Så det är ju, i och med att det är förkommersiell fas så bygger liksom intäkterna på en rätt mycket serviceförsäljning av oss, alltså timmar som vi engagerar oss, som våra kunder betalar. Och då var ändå juli medräknad där vi hade semester. Så att det är en jättestark rapport. Sen finns det en engångseffekt och det är en instrumentinvestering på 750 000 som en av våra kunder gjorde, som sitter hos oss nu. Så att det är liksom pengar in och pengar ut, motsvarande kostnader på det. Så att det finns en engångseffekt. Men jag menar, det finns alltid sådana mindre engångseffekter över, alltså nästa kvartal så är det kanske någon annan typ av liknande investering. Sen så är det klart att vi prissätter i dollar, så att vi är gynnade av dollarkursens utveckling den senaste tiden. Så är det. Sen får man väl själv bedöma om man tror att den kommer att minska eller öka. Jag skulle inte vara så förvånad om vi ser på samma dollarkurs under en ganska lång framtid. Precis. Men det är klart att vi gynnas av det. Ja. Och ni är ju i princip, som jag har förstått, kassaflödespositiva i den här medicintekniska delen. Ja, det är vi absolut. Ja. Det som är kassaflödesnegativt är ju våra investeringar i vårt läkemedelsutvecklingsprojekt Renaparin. Renaparin, som jag tänkte att vi skulle gå in lite på nu. Så där. Kan du berätta lite om den här tillgången? Renaparin det bygger på samma teknologiplattform, vår heparinkonjugat, COC, för att just få fast heparin på ytor. I det här fallet så gör vi det på njurar. Så hela det här projektet går ut på att förbättra utfallet av njurtransplantation. Och njurar ligger i väntan på transplantation på kall is eller i en maskin där man spelar igenom kall vätska. Och då degenererar då insidan på blodkärlen i det här organet, endotelet kallar man. Och då exponeras underliggande trombogenstrukturer, alltså kollagen och liknande strukturer. Och när patientens blod spolas över de här skadade ställena så får man en inflammationsreaktion och en blodklottningsreaktion som är väldigt lik den som man får om man har ett implantat. I njurfallet så innebär det att underliggande funktionell njurväv skadas och då kallar man ischemi-reperfusionsskada. Och det drabbar upp till 40% av alla transplantationer som genomförs. Så att det är det vi försöker undvika. Genom att belägga de här ytorna med vårt heparinkonjugat så så efterliknar vi då ett helt oskadat endotel. Så när patientens blod spelas över så ser man det säger, men immunsystemet reagerar inte på de här skadorna längre då. Och då slipper man undan de här reperfusionsskadorna. Så får man en välfungerande njure. Så att det går ut på det. Just det. Och ni är i startgroparna att starta upp en fas 2-studie här, givet att ni har fått bra data i en fas 1-studie som ni har gjort. Vad är det viktigaste man bör veta om den här fas 2-studien? Ja, det är ju en effektstudie naturligtvis, det är en fas 2-studie. Det är nu vi ska visa att vi har samma goda resultat kliniskt som vi har prekliniskt, eller kan visa prekliniskt. Så att vi får den här funktionsförbättringen. Vi kommer ju mäta då EGFR kallas det filtreringshastigheten över njuren. Det är en registreringsgrundande variabel som FDA har godkänt. Då. Och det beskriver hur väl njuren fungerar. Så vi kommer att mäta egentligen hur den variabeln utvecklar sig 3 månader efter det att transplantationen har genomförts. Och då jämför vi då placebogrupp på 40 patienter med en behandlingsgrupp på lika mycket, då, 40 patienter. På 12 olika sajter i Europa. Det blir i England, Tyskland och Österrike. Väl fördelat på de här sajterna. Så att det blir väldigt spännande att följa. Och det är ju det som ska visa om det här fungerar, det konceptet som vi har då utvecklat. Just det. Och kommer ni genomföra någon form av liksom interimsanalys här i den här studien? Eller ja, precis. Efter halva antalet patienter så gör vi en interimsanalys.
Och det innebär att vi kan justera antalet patienter till exempel, beroende lite grann på biologisk variation. Man gör ju vissa antaganden när man dimensionerar en studie. Så att vi ska kunna erhålla statistiskt signifikanta resultat i slutändan. Just det. Just det. Ni har kommunicerat kring framtida kapitalbehov. Eller vad har ni? Det ska vara en fråga. Vad har ni kommunicerat kring framtida kapitalbehov? Ser du en möjlighet att ni kommer att rampa upp ett försäljning så pass mycket från den här medicintekniska verksamheten att ni faktiskt kan finansiera Renaparin-utvecklingen? Ja, vi har ju kommunicerat att vi har finansiering fram till och med åtminstone Q4 nästa år, 2023. Och att vi också har full finansiering fram till interimsdata. Så att det är vad vi har kommunicerat. Sen så klart att om vi har positivt kassaflöde i medicinteknikdelen så kompenserar det behov på andra områden, i det här fallet Renaparin. Men vi har inte gjort vi gör inga prognoser över försäljningen, så att det är lite svårt att sitta och spekulera kring hur mycket pengar vi kommer kunna tillföra. Så det får man nästan titta på liksom, hur försäljningen går lite längre fram och kassaflödet går i den medicintekniska delen. Så att säga. Men vi har inte sagt att vi ska rekrytera mer kapital i dagsläget. Vi ska hitta lösningar på det. Just det. Och vad skulle du se om du får visualisera om 5 år? Vart är ni då någonstans, Coreline? Ja, om 5 år så är ju Renaparin-projektet då väl framme och en registrerad produkt. Definitivt. Och säljer bra till de mer än 100 000 patienter som genomgår njurtransplantation varje år. Och förhoppningsvis har vi också med hjälp av det här lyckats öka antalet accepterade organ, därför att man kan acceptera mer marginaldonatorer som kan repareras med den här tekniken. Det är en vision för det projektet som vore fantastiskt att kunna genomföra. Och då är det också ett otroligt lönsamt projekt. Vad det gäller medicinteknikdelen så har vi ju verkligen byggt på de här. Vi har ett antal produkter förutom de du talar om i kommersiell fas. Och nog så stora som Cameda är kanske väl mycket mer än så och väldigt lönsamma. Vi har ju sagt att vi ska ha en marginal på 60% i den här verksamheten. Och vi ska välja den typen av kunder som kan ge oss det, definitivt. Så att jag tror det kan vara riktigt spännande om 5 år. Men jag tror det är mycket spännande, mycket långt mycket tidigare än så. Vad har vi för triggers i närtid här? Kommande period som man ska hålla koll på? Om vi får ta de här områdena separat från varandra, men Renaparin-projektet fick ju godkännande precis här i England, som sagt, med MOR, och vi väntar ju på besked från EMAs, alltså motsvarig fråga. Så det är den första triggern. Och sen så när vi då sätter igång den studien rent faktiskt operativt, det innebär att vi initierar sajterna i då de här 3 länderna som jag nämnde. Så där får man ju liksom följa med och sen så när vi tar och rekryterar in första patient. Så där finns ett antal triggers här i närtid som är väldigt spännande. Sen vad det gäller på medicintekniksidan så ska man ju följa kvartalsrapporternas försäljning och vad vi uttalar som den. Men också att vi då kommer att skriva flera avtal förhoppningsvis här i närtid vad det gäller nya medicintekniska kunder eller kunder inom medicintekniken helt enkelt. Och förhoppningsvis att vi kan med våra kunders goda minne och hjälp kommunicera lite grann kring framfarten i deras så att säga, kommersiella utveckling. Så man kan förvänta sig en del aktivitet under... Ja, alltså 2023 tror jag man kommer se mycket aktivitet faktiskt kommunikativt. Det hoppas jag verkligen. Det är min absoluta ambition. Ja, spännande. Tack så mycket för att du kom hit. Tack själv. Tack.
Då säger vi hej och önskar alla välkomna till nästa intervju här på Erik Penser Bank. Jag heter Hjalmar och jobbar som analytiker. Och för den här intervjun så har jag med mig Viktor Dervota som är vd på Karolinska Development. Välkommen Viktor. Tack så mycket. Och jag tänkte att vi kan väl börja med att du bara lite kort förklarar vad är Karolinska Development och kanske vilka av de större eventen för det senaste året skulle du vilja lyfta fram? Ja, Karolinska Development är ett investmentbolag som startades uppe på KI 2003 av före detta rektor Hans Wicksell. Och han tyckte att vi behöver vara bättre på att kommersialisera forskningen uppe på KI. Det var vid den tiden. Jag tror att det har hänt en del sedan dess och det vet vi. Och då så satte man igång och hade egentligen inte så mycket pengar, men man gick ut där på institutionerna och startade en väldans massa bolag. Och det var faktiskt ett tag så var det över 50 bolag i portföljen. Problemet man hade var väl att man kanske inte hade så mycket pengar och svårt att försörja alla bolag med pengar. Så att man startade fonder och så småningom så börsnoterade man även bolaget 2011. Och det var en ganska jobbig resa, för det är jobbigt att investera i väldigt tidiga life science-bolag. Det är stora pengar, det tar väldigt lång tid och det är inte så att exits kommer direkt, utan man måste verkligen bygga bolag på riktigt. Då. Så att under de första åren så var det byggde mycket bolag och det gick bra att bygga bolagen, men det var inte så mycket exit så det var inte kanske så mycket kommersialisering och det gjorde att bolaget fick lite problem. Och så småningom när jag började 2016 i det här bolaget så insåg vi att vi måste nog stöpa om det här lite och minska ner portföljen och se till att de bolag vi har som vi då skulle satsa på verkligen kan ta sig fram till någon meningsfull vad vi kallar value inflection point. Där man ser att det kommer ett värde och man potentiellt kan sälja eller börsnotera de här bolagen. Och det har vi jobbat med under de här åren sedan 2016 ganska aggressivt. Till att börja med hade vi ganska mycket skulder. De skulderna är numera borta. Vi hade skulder som var dubbla vårt market cap ett tag, men det är borta. Vi är helt skuldfria nu. Och det som nu har hänt är att vi dessutom har rest pengar under sista året. Och det har vi då gjort för att vi ska kunna göra nyinvesteringar. Och det som vi ser då är att vi nu har liksom fått en fungerande verksamhet här där vi har gjort under de här sista 5 åren ungefär 10 exits och fått in inte riktigt 500 miljoner men börjar närma sig 500 miljoner exits proceeds. Och vi har gjort ganska många börsnoteringar. Och nu gör vi också då nyinvesteringar. Så vi ser att vi vi har fungerande investmentverksamhet där vi de facto säljer bolag och vi investerar i bolag. Och om man tittar på det över senaste året så där det som är verkligen ska nämnas är att dels så har vi sålt vårt portföljbolag Forendo till Organon för ett totalt dealvärde av $1 miljard. Sen har vi ett portföljbolag Anacardio som jag tycker är en väldigt intressant historia som vi kanske kommer tillbaka till sen, men det har vi tagit från ingenting och fått med ett syndikat och investerat 150 miljoner i tillsammans med det här syndikatet. Så det tycker vi också är en fjäder i hatten. Vi hade Design häromdagen som tog in pengar i en svår marknad. Promimic gjorde också sin IPO i en svår marknad, vilket också är bra. Vi såg också Unicron Cognition också tagit in pengar i en svår marknad. Så jag tror vi har ändå varit duktiga trots en svår marknad att få in pengar in i våra bolag. Inte bara våra pengar utan även då andras pengar. Totalt tror jag så har vi dragit in över 3 miljarder de sista 5 åren in i våra bolag där vi har stoppat in ungefär 10%. Och det är viktigt att påpeka det så att det inte bara är vi som hallucinerar och tror att de här bolagen är bra, utan det är viktigt med tredjepartsvalidering.
att vi gör affärer, att vi får in andra investerare som också tror på det. För, så det är en utav, alltså det här med tredjepartsvalidering, det är någonting som jag har som ett mantra i våra bolag också. Att det är väldigt, väldigt viktigt att de får någon annan som tror på det här än bara nuvarande investerare som har lätt att förälska sig i de här bolagen. Och, så att vi gör affärer och vi jobbar väldigt mycket på det i våra bolag. Alltså det affärsutveckling är centralt i dem. Intressant. Och vi får väl anledning att återkomma till flera av de punkterna du lyfter upp här som är väldigt intressanta. Men det är verkligen tydligt att det har hänt mycket i bolaget och så. Hur bred är portföljen idag och hur är det i ett historiskt perspektiv? Ja, idag är det ju 11 bolag och så att den är ju lite liten om man ser ur ett historiskt perspektiv där vi hade en enorm portfölj. Men liksom, man kan väl säga så här att varje sånt här läkemedelsbolag är ju väldigt dyrt att driva framåt. Jag menar, titta bara på Anacardio. Där tar vi alltså in 150 miljoner kronor för att göra en fas 1B2A studie. Det är en studie, vi tar in 150 miljoner kronor. Så här är det ju. Det här är ju kostsamma grejer vi håller på med. Och det innebär att man kan inte ha, om man nu verkligen ska driva det här, så kan man inte ha för många bolag. Det beror på hur stor ägarandel du vill ha i bolagen. Du kan ha 2% och inte ha något inflytande. Men det är inte riktigt vår affärsmodell. Vi vill jobba med våra bolag. Vi sitter aktivt i styrelsen. Jag är ordförande i några av våra portföljbolag och jobba med dem och se till att hjälpa dem i resan framåt. För det här är komplicerade resor. Man behöver hjälp. Jag och många av mina kollegor har jobbat i 20 år i detta. Vi har sett många bolag gå i diket. Vi har sett också många bolag som har blivit väldigt bra. Och då, med de lärdomarna i ryggen får man åtminstone göra ett försök att hjälpa de här bolagen. Vi vet ju ungefär hur man inte ska göra. Vi vet ungefär hur man ska göra. Men världen förändras ju hela tiden så att vi manövrerar det också. Ja. Och jag tänkte om vi stannar lite på affärsmodellen där. Skulle du bara kunna utveckla lite kring, om vi tänker entry point först då i nya bolag. När i utvecklingsfasen vill ni optimalt kliva in och hur ser ni på aspekter som adresserbar marknad och innovationshöjd i projekten och så vidare? Skulle du kunna utveckla lite däromkring? Ja, när vi kliver in i bolag så tittar vi på massor med aspekter. Det första intrycket när man träffar ett bolag är ju naturligtvis bolagsledningen. Och då säger alla, ja men vi vill ha en bra bolagsledning. Det viktigaste med en bolagsledning i de här tidiga bolagen är att de är väldigt anpassningsbara. Eftersom när man gör någonting som ingen annan har gjort förut, då händer det massa grejer som är oförutsägbara. Och då gäller det att kunna agera och ändra riktning om det behövs. Så vi tittar väldigt mycket på det. Är det här den typen av personer som har det här mindsetet och förstår det här att liksom, saker och ting förändras hela tiden, allting flyter, nu kommer den här konkurrenten och nu händer det här eller nu fick vi den biverkan eller och så vidare och hela tiden kan ändra strategi allt efter behov. Så det är väl första ledningen. Va? Sen är det ju självklart så att innovationshöjd är ju viktigt. Sen kan man ju välja lite vilken risk man vill ta. Är du first in class, då är det ju nästan alltid, det vill säga att man är först ut med någonting, då är det ju nästan alltid ganska, eller väldigt hög risk. Vill du ta ett gammalt läkemedel, omformulera det och mot kanske med en ny formulering mot en ny sjukdom, då vet du, då är det lägre risk, men det är oftast också en lägre uppsida med den typen av bolag. Så att vi gör den här risknivån och så tittar vi på vår portfölj och så säger vi så här, okej, ska vi bara ha first in class-grejer eller ska vi också ha lite sådana här saker som är lite lägre risk? Så att vi tittar lite på det och försöker tänka till lite, okej, hur ser vår portfölj ut nu vad det gäller risk och så vidare. Så det tittar vi på. Vi gillar ju generellt sett innovation. Alltså helt nya grejer. Och de här sista investeringarna vi har gjort, om vi tittar på Anacardio, Farmnov och Henles. Alltså det är ju liksom lite, det är tydliga innovationsbolag.
vi kommer tillbaka till det lite. Så vi, generellt sett så gillar vi liksom lite first in class. Så att det jobbar vi med. Sen tittar vi ju självklart på marknader. IP är alltid väldigt viktigt. Många av de bolag som kommer till oss fallerar på IP, att det är för kort tid, skyddet är för dåligt och så vidare. Det är någonting som vi också tittar på. Adresserbar marknad är jätteviktigt. Vi gör nästan alltid värderingar utav våra bolag. Vi gör externa värderingar. Då får vi tillbaka vad vi kallar en RMPV-värdering. Det vill säga att vi får ett värde på bolaget med diskonterat kassaflöde med en riskjustering för utvecklingsrisk. Och när man gör en sådan och tar en extern sådan värdering, då har de också gjort en bedömning på vad kan du få för pris där ute för marknaden. Vad är det för upptag? Vilka är konkurrenterna? Hur kan man tänka sig att det här läkemedlet, om det kommer ut på marknaden, faktiskt har den här typen av försäljning? Och då får man liksom en analys av konkurrensläget, prisnivån, marknaden, vilka marknader och så vidare. Då har vi liksom en helhetsbild på bolaget. Och de här analyserna som vi har i stort sett på alla våra bolag kan vi sedan använda när vi går in i förhandlingar med potentiella köpare. För det är då det blir snack om, men vi tycker att marknaden är så här stor. Ja, men om priset är så, och så vidare. Så då, och den är ju jätteviktig, så att du har på fötterna, vet vad dina grejer är värda. Det är enormt viktigt att förstå vad det är för marknader du går in i också. Sen är det ju så att jag har ju varit där länge nu, så att ibland investerar man i en sak som man tror ska bli någonting och så blir det någonting helt annat. Men det är ju lite innovationsbolagens natur, så att säga. Ja, men exakt. Och du kom ju in lite där på till exempel Farmnovo. Skulle du bara lite kort kunna berätta om bolaget och hur det då stämmer överens med den här investeringsstrategin som du... Ja, alltså rent generellt kan man säga att om vi går tillbaka lite till investeringsstrategin, så är det så att vad är det för bolag vi tittar på? Liksom? Det är ju då de bolag som är på väg in i klinik. Alltså, vi investerar när bolaget är sen preklinik och på väg in, och fas 1 och 2 är det vi ofta finansierar när det gäller läkemedel. Vad det gäller medicinteknik och allt annat så ska man vara på en vad vi kallar growth trajectory. Vi investerar inte i någonting som inte har någon omsättning, utan det måste vara så att de har 10, 20, kanske 30 miljoner kronor i omsättning. Vi ser att det här tar av, att det finns reimbursement, att det finns regulatoriska tillstånd och så vidare. Det är väldigt viktigt, för att medicinteknik är en minst lika svår resa som läkemedel. Ofta svårare, skulle jag vilja påstå. Så att det är liksom våra investeringskriterier rent generellt. Men om vi tittar på Farmnovo, så vad passar där in? Jo, det var på väg in i klinik. Det fanns jättemycket prekliniska data på neuropatisk smärta. Så vi såg att det var ett spännande case. Sen var det också så att det här var ett projekt som kom från AstraZeneca. De hade spenderat massor med pengar på att hitta en substans som slog på den här specifika opioidreceptorn. Det finns 3 stycken opioidreceptorer. Den här som är specifikt för det här, den kallades delta. Och den här delta-receptorn, det har varit lite av en holy grail att försöka få en substans som kan verka på den utan att ge massor med jobbiga biverkningar. Astra la ner det här projektet, men han som höll på med det, Astra-forskaren Bengt von Menzer, han hittade så småningom en substans som hade alla de här kriterierna och som inte gav de här biverkningarna i djuren. Vilket gjorde att då är ju det plötsligt väldigt intressant. Och då när man tittar på smärta är ju stort. Det är enormt. Det är ett enormt behov. Och den här typen av smärta, i det här fallet är det då allodyni, det vill säga att du reagerar på smärtstimuli som i vanliga fall inte skulle ge dig smärta. Som jag trycker här nu så gör det inte ont, men för en patient som har den typen av sjukdom så gör det ont när jag trycker. Så att det är ju en enorm marknad. Smärta generellt är ju väldigt stort. Så där såg vi liksom att där finns en potential. Sen vet alla som håller på med klinisk utveckling i smärta att det är inte så himla lätt.
här tror vi att vi åtminstone kan komma till proof of concept på ett lite enklare sätt med lite andra metoder. Här kan man ju mäta trycket så här, som krävs för att generera smärta och sådär. Så att vi gillade liksom att det fanns en lite alternativ utvecklingsplan här. Konceptet som så, det fanns väldigt bra prekliniska data. Vi gick igenom allting väldigt, väldigt noga. Alla djurförsök, all farmakokinetik, allting med våra expertkunskaper och konsulter. Så gick vi igenom och tyckte att det här passade oss bra. Och så fanns det ett litet syndikat som vi också kunde vara med, så vi är liksom inte ensamma. Och det är viktigt. Vi vill inte vara ensamma, utan vi vill göra saker tillsammans med andra. För annars blir det här det kostar alldeles för mycket pengar per projekt. Ja, och på tal om det då, skulle du bara lite kort kunna utveckla, hur ser marknaden ut för nya investeringsprojekt? För ni har ju såklart en tydlig koppling till forskarvärlden och så, och det finns en tydlig närhet där. Men samtidigt så finns det ju den aspekten du nämner också, att det måste finnas medinvesterare och andra. Hur ser marknaden ut just nu, och påverkas det någonting av liksom, det omvärldsläget som vi har just nu? Alltså, omvärldsläget är ju jobbigt, men det är jobbigt mest för de noterade bolagen. Alltså, de bolag som gick ut och tog in pengar, inte hade en tydlig huvudägare där det står Avanza högst upp, då blir läget väldigt jobbigt. Va? För att då är det bara retail-investerare och ingen tydlig huvudägare. Och om man dessutom har tagit in lite för lite pengar så är det väldigt jobbigt i den här marknaden. På den privata sidan är det faktiskt lite ljusare. Det finns ju ett antal nya fonder som vi kanske inte behöver nämna vid namn, men några nya venture capital-fonder i Norden. Det finns en hel del venture capital-fonder i Norden som också har pengar. Så att där ser vi, där är det ungefär lika svårt som det alltid har varit för med sig investerare. Men där finns det pengar. Och det jag skulle vilja säga att på den sidan är det nog faktiskt bättre än vad det har varit på ett ganska bra tag med de här nya fonderna som är ute och letar projekt. Så att det tycker jag. Det sämsta idag är vad, tror jag, listad på någon liten lista utan att ha en tydlig huvudägare som kan ta ansvar. Då är det problematiskt att få in pengar. Och sen vad det gäller case, vi ser en hel del case. Vi har ett bra dealflöde tycker jag utav intressanta bolag. Mer än vad vi kan göra, skulle jag vilja säga. Och vi har ju varit inne lite på Anacardio, och det här investerar ni i 2021, och sen så har de tagit in pengar 2 gånger och bland annat fått med sig, ni har ju fått med er då prestigefyllda som medinvesterare, och som du nämner så är väl det viktigt just för att driva projektet framåt. Skulle du bara kunna utveckla lite kring hur ni ser på den, vad ska man säga, hur viktigt är det att få med sig sådana investerare, och kanske lite om Anacardio som bolag. Vad ser ni i framtiden? Vi börjar med Anacardio som bolag. Jag tycker det är som en ganska fantastisk resa ändå, för att här är det då en forskare, en professor på kardiologen där på hjärtkliniken som kommer till Karolinska KI Innovation som är Tech Transfer Office på KI. Och han säger, alltså kolla här, jag har kommit på att det här hormonet som man tror egentligen är aptitstimulerande faktiskt verkar funka på hjärtsvikt. Och jag har gjort den här studien. Och kolla här påverkar det faktiskt hjärtats kontraktionsförmåga. Och då fick jag syn på det när vi diskuterade igenom Karolinska Innovations liksom olika projekt. Och som gammal hjärtläkare så tänkte jag, fast det där var intressant. Det påverkar inte heller blodtrycket, och det verkar inte ge några arytmier, det vill säga flimmerliknande problem med hjärtat. Så jag tänkte, det där måste vi titta vidare på. Och sen så startade en lång process där vi försökte få loss det här grelin och patent, men det var ju liksom det här, vi vill inte patentera själva, det är ju ett kroppsegen peptid, så då tänkte vi, hur gör vi nu då? Produktionspatenten fanns i Japan, han som hade dem ville inte sälja dem eller ville sälja dem dyrt och vi kunde inte komma överens. Ja. Tänkte vi, men finns det någon som har gjort någonting som ser ut som det här, som fungerar som grelin?
Och då hittade vi Helsin. Och ja, då ringde vi till Helsin och sa vi tjena, ni har den här molekylen. Tror ni att den... ni utvecklar inte den längre. Skulle vi kunna liksom licensiera den? Och då tog det 1 år av förhandling för oss att få loss den från Helsin innan vi lyckades få loss den från Helsin. Och sen så tänkte vi så här, bra, då anställde vi en vd, Chief Medical Officer, och så bygger vi liksom ett bolag, och så gjorde vi det. Då hade vi med oss lite såddinvesterare. Och när vi väl hade bakat det där bolaget, då gick vi ut och fick med oss då Fleri, Industrifonden och 3B. Och det här var ju en resa som tog säkert 2 år minst att få till. Va? Men det är lite illustrativt hur vi jobbar då, att vi liksom kan göra den här typen av investeringar där vi liksom egentligen har hjälpt den här forskaren att bygga ett bolag, hitta det här och så vidare. Så att sen är det ju då, vi hade ju inte drivit det här projektet vidare själva. För då hade vi behövt stoppa in så mycket pengar själva. Det här blir inte en gökunge för oss som äter liksom mycket. Utan det viktiga är då att göra vad vi kallar syndikat. Där vi är ungefär lika stora ägare allihopa i detta. Och det är ju så också man sprider risker i sin portfölj. Man är 15, 20, 30% ägare i ett antal olika bolag tillsammans med andra. Så det är det som är liksom målet med vår verksamhet, att liksom vara någonstans på den ägarnivån. Mm. Även om vi inte alltid lyckas med det så är det liksom det som vi ändå försöker sträva efter. Tack. Om vi går vidare till ett annat av era portföljbolag, Umicrine. De har ju då nyligen tagit in pengar för den här fas 2-studien då av Golexanolon för indikationen PBC. Och med tanke på att ni äger så pass mycket av bolaget så är det väldigt intressant var bolaget befinner sig just nu. Skulle du bara kort kunna påminna oss lite om tidslinjen här för PBC och leverencefalopati? Ja, just det. Där har vi ju då skruvat om lite i det här bolaget där vi har satt PBC liksom före leverencefalopati. Och det finns flera anledningar till det. Dels är det här PBC är ju en orphan drug-indikation. Det vill säga att utvecklingstiderna är kortare. Du behöver inte göra lika stora studier. Du kan komma undan inom citationstecken med andra endpoints än i större indikationer. Sen är ju, det här låter som att det här är ett projekt vi kom på igår, men så är det inte, utan det här är ett projekt som har funnits lite och kokat i bolaget under lång tid, och det som egentligen ledde till att vi ville växla om lite här var att vi gjorde en studie i England med en av Key Opinion Leaders i det här området där vi tittade på en substans som heter allopregnolon i blodet. Och den här substansen, det är en substans som verkar uppe i huvudet på GABA-A-systemet, och det är precis det som vår drog försöker slå på. Och det visar sig det att de patienter med PBC som var jättetrötta, de hade jättehöga nivåer av det här allopregnolon i blodet. Och sen så sjönk det signifikant. Var du pigg och hade den här sjukdomen, då hade du inte så höga nivåer. Och då tänkte vi, nu har vi kommit på någonting här som verkar liksom, som stämmer överens med vår hypotes. Sen har vi också gjort då mängder med djurförsök där vi också tittar på PBC djurförsök med den här, där vi försöker simulera den här sjukdomen, och så ser vi att det funkar även där. Alltså tycker vi rimligt att det här borde funka även i patient. Och så har vi då den här fas 2A-studien i hepatisk encefalopati där vi tror att den underliggande orsaken till den kognitiva defekten hos de här patienterna är precis samma som i PBC. Det vet vi. Vi tror att det är alloprinolon som är i för hög koncentration. Och då har vi sett i den studien, där såg vi signifikanta effekter på dagtrötthet, men också på EEG, alltså när man mäter elektriska hjärnimpulser. Och
det är ett väldigt objektivt mått. Annars är det så att när man tittar på är du trött? Alltså, det kan bli väldigt subjektivt och det kan vara väldigt svårt att mäta och sådär. Så. Men just EEG, där visar det ju på signifikanta data. Och det var ju också, det stärkte mig i min tro på att den här hypotesen stämmer. Det verkar som att den här sjukdomen, trötthet och den här kognitiva defekterna, det vill säga att det är som man inte har sovit flera dagar, det är den typen av defekter man får. Att man kan ta bort dem med hjälp av det här läkemedlet. Då. Så att, och tidslinjerna där är ju att vi precis satt igång en studie. Vi hoppas snart få första patienten in och att den ska vara färdig under 2024, möjligen början av 2025. Så att, det är väl det som är tidslinjen för den här PBC-studien. Vad det gäller HI-studien så håller vi på med regulatoriskt jobb. Den har vi inte finansierad som vi har med PBC-studien på samma sätt. Och sen så har vi också fått nya data med den här substansen som pekar på att den kan motverka inflammation i centrala nervsystemet. Och inflammation i centrala nervsystemet, då börjar vi plötsligt prata massor med andra sjukdomar som till exempel Parkinson och så vidare. Så att vi håller just nu på att titta lite på olika data, på olika djurmodeller, sjukdomsmodeller. Okej, kan vi påverka dem också? Hur ser det ut? Då skulle ju det här potentiellt kunna bli andra indikationer vi pratar om också. Så att man verkligen, vi ser ju att vi påverkar inflammationen, CNS, och vi kan se på alla de här inflammationsmarkörerna och så vidare. Det är otroligt spännande data vi har där. Men det har vi liksom inte riktigt kommit vidare med än så länge. Det är ett jobb som pågår i bolaget kan man säga. Just det. Ett portföljbolag, Ostesign, gick ut här i veckan med att de har tagit in pengar. Ja. Skulle du bara lite snabbt kunna utveckla lite kring var de befinner sig just nu och hur ska den här likviden användas då för att ta dem framåt? Det här är ett bolag där vi har 2 produkter. Vi har ju först den ursprungliga produkten där man, det som heter kranioplastik, det vill säga man gör en patientspecifik del av skallen kan man säga, som man stoppar tillbaka efter man har gjort neurokirurgi. Och sen så har vi då en ny produkt som heter Catalyst, som är ett bensubstitut som man använder framförallt när man förstärker ryggraden på olika sätt med de här bensubstituten. Och det vi ser nu är ju att vi har ju precis som alla andra bolag råkat ut för pandemin. Amerikanska sjukhus stängde, sen öppnade de lite och då stängde de tyska och så har det hållit på sådär. Så det här bolaget har varit ganska pandemidrabbat vad det gäller liksom sin försäljning. Trots det har vi växt och nu när pandemin släpper då ser vi också att bolaget växer på ett sätt som är jättebra. Jag tror vi växte med 90% jämfört med förra året, 70% om man tar bort dollarförstärkningen eller dollarkursen. Så att det här är, det som är också otroligt roligt är att vi ser att den här Catalyst-produkten, vår nya produkt, har ett fantastiskt upptag i USA just nu. Nästan lite över förväntan faktiskt. De här grejerna brukar vara lite tröga när man får ut dem på marknaden, men vi har sålt över 500 produkter och det börjar faktiskt, man ser att det påverkar vår försäljning tydligt nu också. Så att det är jättekul. Så det är bolag som växer bra. Det är vad jag kallade innan growth trajectory, utan den här tillväxtkurvan där man ser förhoppningsvis att den ska fortsätta uppåt då. Och det vi kommer använda de här pengarna till är ju fortsatt satsning i USA. Framförallt för det är där de stora marginalerna finns när man säljer medical device, medicintekniska produkter av den här sorten. Så att fortsatt satsning på USA, det är liksom full fart där, det är det som gäller. Och framförallt då på att sälja mer av den här Catalyst-produkten som verkar ha så fint upptag i marknaden just nu.
Jätteintressant. Jag tänkte om vi skulle gå vidare och ta som sista fråga, prata lite om exit-strategin. Du har ju varit inne lite på den, men jag tänkte vi kanske kan fördjupa oss lite där och med det i åtanke se på er nuvarande portfölj, hur mogen är den? Och finns det någonting man kan vänta sig kanske kommande 1,5 år eller så? Ja, alltså så som vi annonserat tidigare, vi börjar i den ändan, så har vi ju sett att Dilafor hade ju fas 2B-data som var positiva, och då den studien var upplagd på det sättet att vi gjorde högsta dosen först. Om den funkade så gick vi vidare och gör 2 lägre doser för att kunna visa ett dos-respons-effekt, som man då säger. Det vill säga att ju mer man ger, desto mer effekt ska man ha. Det vill man ju gärna se. Så att, och den studien hoppas vi väl att den snart är färdig. Och då är det ju så att vi försöker ju alltid i det läget när vi har fas 2B-data göra bolaget fas 3 färdigt, men där vill vi gärna att någon annan tar över stafettpinnen, för det är dyra studier. Det här är ju obstetrik och alltså förlossningsvård, och där det här handlar om att sätta igång förlossning. Och som folk kanske har sett så är det så att riktlinjerna där börjar förändras för att man ser att man kanske kan minska dödligheten när barnet ligger i magen i slutet på graviditeten, alltså fosterdödlighet då, genom att sätta igång de här mammorna vecka 39, det vill säga. Och så att det är väldigt spännande att det verkar lite för den här produkten att riktlinjer ändras lite. Och det finns inte så mycket där ute. Det har inte kommit någon innovation sedan 80-talet här. Så att om man säger så här att liksom, det här är en marknad som är värd många miljarder i dollar. Det föds ganska många barn. Man kan minska den här dödligheten hos de här intrauterin, som det då heter, hos de här bebisarna i magen i slutet på graviditeten. Och det här är ett av de liksom få läkemedel som är så här långt framme, så tycker vi ändå att det borde finnas ett stort intresse med tanke på den väldigt stora marknad som också finns där. Jättebra. Tack så mycket, Viktor, för att du kom hit och svarade på våra frågor idag. Ja, tack. Och med det sagt så får vi tacka så mycket för visat intresse här för våran temadag på Erik Penser Bank. Vi hoppas att dagen har varit givande och bjudit på många intressanta investeringsuppslag. Tack.